Ja, just det. Då tar vi de här sen. Myggen. Funkar den nu? Funkar den? Isak? Men ser du om det funkar? Hör du ljudet? Ja, nu går det mjukt och allt. Ja, perfekt. Och det funkar på båda? Det känns som något trick. Hörde du berättat när vi skulle ladda ner tilläggen? Add-onsen till oss. Precis, vi skickade ut en deras timer och så var det med noteringsgrejer. Stängde av wifi och sen brann mig ut i rummet. Så gick det inte. Hur löste du det? Har ni någon användning som är en? Va? Vilken sal alltså. Har du aldrig varit här? Nej. Jag hörde att du bor i Umeå. Stämmer. Distans. Bra. Sen börjar det upp. Ja, precis där det behövs. Ja, vad var det? För väder att ta sig hit. Ja, det var det. Inget år. Men det gick vägen. Tåget kom i tid och gick i tid. Ja, jag gjorde det. Men det har varit lite så här. Ja,
Och det är lite oroligare än att spela med. Det var en gång jag blev då får man tänka om. Jo. Det går inte att ta cykeln direkt. Nej. Ja. Har du jobbat med det?
Gucci Guilty, Elixir de Parfum. På Amazon hittar du produkter du älskar till priser som får dig att slappna av. Så vad du än behöver, hitta kvalitetsprodukter till priser som är som ljuv musik. Fullmäktige ledamöter, press, vi har ingen radio här idag, men webbtittare och övriga. Det hörs inte. Mikrofon. Jaha. Var det en handmikrofon? De här headsetsen, kan de ha? Ja, men en handmikrofon hit, ursäkta. En mikrofon dit. Du ska säga till Mats. Den hade vi planerat. Jo. Den glömde vi bort. Och klubba. Tack så mycket. Jag ber så mycket om ursäkt. Men det är nämligen så att vi har planerat att ha på oss myggor efter den här föredragningen, så att den här handmicken glömde vi bort. Då börjar jag om. Fullmäktige ledamöter, press, ingen radio här, har vi tyvärr ingen här idag eftersom vi bygger om våra lokaler. Men vi har webben med webbtittare och övriga. Jag vill hälsa er alla välkomna till denna mandatperiods 10:e fullmäktigemöte. Och kommunfullmäktige sammanträder ju idag i Björknässkolans aula, då fullmäktigesalen i stadshuset
byggs om till mer ändamålsenliga lokaler. Vi kan också idag konstatera att det har gått 1 år på den nya mandatperioden och hösten var verkligen här på allvar med både kraftiga vindar och vi har ju till och med haft snö tidigare. Dagens kommunfullmäktige börjar med 3 föredragningar. Den första punkten handlar om hur en befolkningsprognos upprättas. Därefter en föredragning om den pågående samhällsomvandlingen och sist hur man kan förebygga och motverka människohandel samt arbetslivskriminalitet. De här föredragningarna beräknas ta cirka 2 timmar, varefter vi tar en paus på cirka 15 minuter och ajournerar våra förhandlingar och därefter övergår vi till dagordningen. Där vi ska fatta beslut om kommunens kanske viktigaste styrsystem, vår budget och vår strategiska plan för de kommande 3 åren. Det här ärendet blev ju som sagt återremitterat från fullmäktigesammanträdet den 19 juni. Vi ska i övrigt också besvara hela 7 motioner och vidare hantera delårsrapporten per augusti 2023 för kommunen. Jag som säger det här är Leif Nordström, Socialdemokraterna, ordförande i fullmäktige. Och här på min högra sida sitter fullmäktiges förste vice ordförande Maria von Schranz, Moderaterna. Och därefter fullmäktiges andre vice ordförande Lena Nilsson, Socialdemokraterna. Samt längst ut på kanten har vi kommunstyrelsens ordförande, tillika vårt kommunalråd Claes Normark, Socialdemokraterna. Till vår hjälp har vi också här på min vänstra sida vår kommunsekreterare Ingelina Edström och vår kommunjurist Daniel Berg. Och här längst ut till vänster så har vi också det duktiga unga företag som sköter våra webbsändningar på plattformen YouTube. Men som jag sa, tyvärr kan vi inte sända ut vårat möte idag i lokalradion på grund av vårt lokalbyte. Och då lämnar jag över ordet till Ingelina Edström för upprop och förslag till justerare. Varsågod Ingelina. Kan du hålla i micken? Ja, jag gör det. Tack. Claes Nordmark. Ja. Beatrice Öhman. Ja. Tobias Sundberg. Ja. Bernt Rugge. Ja. Johan Lund. Ja. Sara Legissa. Ja. Patrik Gustafsson. Ja. Anders Pettersson. Ja. Anna Selin. Ja. Astrid Sundström Lindström. Ja. Margit Hanne Durander. Ja. Lars-Åke Wikström. Ja. Conny Sundqvist. Ja. Håkan Jansson. Ja. Lena Goldkull. Ja. Glenn Blom. Ja. Peter Kristoffersson Lomaka. Ja. Artur Bodén. Ska vi se, då testar vi med där. Bo Björklund. Ja. Rösträtt. Katrin Isaksson. Ja. Peter Boom. Han är Lis-Marie Nilsson. Ja. Rösträtt. Anna-Karin Nylund. Leif Pettersson. Ja. Rösträtt. Emma Snellman. Ja. Rigmor Åström. Ja. Susanne Törnäs. Ja. Fredrik Rovag. Sara Wander. Paul Holmgren. Ja. Rösträtt. Susanne Ström. Ja. Kenneth Backgård. Ja. Matilda Lundström. Ja. Eivi Blomdahl. Ja. Inge Westman Arvesen. Ja. Tommy Kovro. Susanne Holmgren. Ja. Rösträtt. Jolina Gustafsson. Ja. Johan Selin. Ja. Leif Nordström. Ja. Christer Fjällström. Robert Lund. Förhinder. Inger Eriksson. Ja. Rösträtt. Lena Pansare. Ja. Håkan Berg. Ja. Maria von Schranz. Ja. Anna Örling. Ja. Maria Wikström Nordmark. Ja. Jim Öhman. Ja. Mikael Engström. Ja. Lena Nilsson. Ja. Helge Stålnacke. Ja.
Egon Palo. Hans Grönberg. Rasmus Joneland. Berit Ekevén. Tobias Nilsson. Också de som kommer vara ersättare. Lennart Synnergren. Katarina Palm. Torbjörn Larsson. Maria Prellviks. Harry Hannu. Maria Hedmark. Lars Nilsson. Daniel Rönnbäck. Olle Lindström. Göran Ahlman. Helena Isaksson. Sigvard Hedman. Camilla Sundqvist. Gunnar Hallin. Ann-Kristin Rutqvist. Eva-Britt Larsson. Annika Isen. Bosse Strömbäck. Mikael Rakola. Peter Wikberg. Erika Sjö. Sead Maglic. Och det var alla. Samtliga uppropade. Skulle Leif Pettersson och nu ska vi se, Maria von Schantz kunna justera. Då har vi förslaget här, Leif Pettersson och Maria von Schantz att vidimera dagens protokoll. Kan vi göra så? Svar ja. Då går vi över till dagens informationspunkter och då börjar vi hur man upprättar en befolkningsprognos och ni får då ta och presentera er själva. Varsågod. Då tar vi och sätter oss här uppe. Jag kan testa. Hör ni mig? Härligt. Då sätter jag igång. Jag skulle prata idag om hur man tar fram en befolkningsprognos. Och jag kommer gå igenom en översikt egentligen. Jag kommer inte gå så grundläggande in på detalj, eller jag kommer inte in på detaljer utan jag kommer bara ta en översikt helt enkelt. Och jag kommer bara prata om totalprognoser och inte delområdesprognoser. Jag heter Daniel Linell, jag jobbar med statistik, GIS, BI och diverse annat i kommunen. Men då sätter vi igång. Ja, vad är då en befolkningsprognos? En befolkningsprognos är egentligen en framskrivning av befolkningen då, som är baserad på antaganden då, som man gör om födelsetal, dödlighet, flyttningar och annat som man kan lägga in i en prognos. En prognos ska då därmed anses vara ett scenario då, som är baserat på de här antagandena som finns i prognosen. Den metoden vi använder oss av när vi gör en befolkningsprognos, det är en kort framskrivning då. Och då tar man fram de här eller antaganden då för alla män och kvinnor inom alla åldrar inom då det området man ska göra prognosen på. Och det är ju då födelsetal, dödlighet, flyttningar och annat man gör då. Och de här antaganden man gör då, de är baserade på historiska trender. 3 eller 5 år använder vi oss i kommunen, men det finns andra prognoser som använder andra liksom årtal egentligen. Kanske går längre bak i tiden. Så här ser det ut när de här antagandena eller de grundläggande antagandena som vi har i prognosen läggs ut på grafer. Det vi kan se längst ner på x-axeln är då åldern. Och sen har vi antal eller antagandets, det kan vara antal eller ett specifikt tal då, som är på y-axeln. Men jag tänker börja med den som är längst upp åt vänster. Och det är baserat då på 3 år tillbaka i tiden då, när vi kollar tillbaka till föregående prognos då. Och det vi ser är egentligen en inflyttningskurva för Bodens kommun längst upp åt vänster. Och det vi kan se är då egentligen att det är ju unga som flyttar in främst. 20 år plus och sen går det neråt. Jag vet inte om jag kanske inte kan visa, men ja, här ser vi egentligen. Det är den här vi kollar på.
Och sen när man går upp i åldrarna så går det ner. Så man är inte så flyttbar egentligen ju äldre man blir. Det kan man säga. Går vi till den här uppåt höger då ser vi utflyttningsrisken. Och det säger egentligen, vad är risken att en person i en viss ålder flyttar ut ur kommunen? Och även där kan vi se, det är i de yngre åldrarna. Och det är främst då universitetsåldern då man börjar flytta ut då helt enkelt. Men det finns ju undantag också. Men det där är statistiskt vanligast då att man flyttar ut. Längst ner åt vänster så ser vi fruktsamhetstal. Det vill säga statistiskt sett vad är sannolikheten att, eller beroende på om det finns, jag kan säga så här, om det är 1000 kvinnor i varje ålder, då föds det så här många barn. Det är så det är liksom statistiken är uppräknat. Och det är baserat på hur det har sett ut 3 år bak i tiden då. Längst ner åt höger så ser vi, ja, det är risken att dö egentligen i en viss ålder. Det vi ser här då, det är åldersfördelningen i Bodens kommun som den såg ut 2022. Och den visar egentligen bara antal invånare i alla åldrar. Den ser ut så där. Och det kan man säga, det här är grundtabellen, det är det liksom utgångsläget man börjar med när vi startar en prognos. Om vi går tillbaka till kortframskrivningen då. Så med då de här antaganden som jag visade så gör man då en framskrivning av befolkningen för varje år man vill göra en prognosframskrivning då till. Och man börjar då på år 1, det är grundtabellen, det vill säga det är den här som man börjar med, grundtabellen. Och sen så lägger vi till då hur många som förväntas föda, hur många som förväntas barn som förväntas födas, hur många som förväntas dö, hur många som förväntas flytta in och hur många som förväntas flytta ut. Och sen kommer fram ett år i prognosen. Alla de här skjuts fram ett år. Och så har man då, så gör man egentligen samma sak för varje år. Så man gör som en framskrivning då. Jag tänkte prata lite grann om SCBs kommunprognoser också. Jag vet många har säkert sett den. Den är baserad då på också historiska data på befolkningen, men det här skriver SCB om deras kommunprognos. Jag tänker att jag läser bara det här. Beräkningarna bygger på vad som observerats under de senaste 9 åren, så de kollar 9 år bakåt i tiden. Och ett antagande om att den utvecklingen fortsätter då. I beräkningarna tas ingen hänsyn till planerat bostadsbyggande, företagsetableringar eller andra framtida mål och förutsättningar i kommunerna. Så kort och gott kan man säga de gör bara en trendbaserad prognos 9 år bak i tiden och tar inte hänsyn till exempel att det ska ske en samhällsomställning här uppe i Norrland. Och det är ju därför egentligen SCBs prognos då visar en framtida befolkningsminskning. Det här är ju då deras kommunprognos för Bodens kommun. Och den ser inte så rolig ut den där. Så vi går på nästa. Kommunens prognos då. I kommunens prognos så kan vi då göra ytterligare antaganden då. Och det är som till exempel att vi kan kolla på arbetsmarknaden, vi kan kolla på bostadsmarknaden och vi kan också lägga in målsättningar som kommunen har. Kommunens prognos ska då därmed ses som ett scenario med ytterligare antaganden som vi då lokalt känner till. Om vi kollar på förändringar i arbetsmarknaden. Så det här är den information som har kommit in från H2GS. De har angett när de förväntas anställa personer till fabriken i Boden. Och det är permanent anställda det här. Och det vi kan se är, det är grönt då. Och det vi kan se är då egentligen att 2024, det börjar närma sig nu, då ska de anställa 800 personer. Och sen, det är totalt då. Så 2025 så har de anställt 1500 och sen går det gradvis uppåt till 2030. Så det är 2024-2025 som är de åren som H2GS meddelar att de ska anställa till Bodens kommun. I blått ser vi då dels andra arbetstillfällen som förväntas tillkomma. Det är då indirekta och diverse annat. Till exempel att arbetsmarknaden ska ju växa mer också i och med att en befolkning växer. Och förändras också. Jag la en liten notis här att försvaret har en prognos också. Och det är rimligt kanske att den kommer öka i framtiden också.
Nu är det som den gjordes tidigare då, men det finns ju aningar om att den kanske kommer att ökas. Men det är inte med i prognosen. 2020, här ser vi egentligen för varje år då. Ja, då ser vi tydligt då. 24-25, det är där de flesta ska anställas i kommunen. Och i kommunens prognos då, ja, vi antar att H2Gs anställningskurva är korrekt. Vi antar också att ett arbetstillfälle på H2G förväntas då, skapa cirka ett arbetstillfälle till i Boden. Och totalt då, så av de anställda så förväntas 73% av den totala arbetskraften bosätta sig i Boden. Och det är ju en målsättning också, kan man säga. Och sen är det då plus inflyttning av barn också. Det man kan säga om den här prognosen är då att H2Gs etablering har en väldigt stor effekt på prognosens resultat. Så hade vi inte haft H2Gs deras anställningar, då hade det absolut inte sett ut som det gör idag. Och det skapar ju då även osäkerheter och osäkerhet i prognosen och även i kommunens planering. För man kan ju säga så här, vad händer om tidsplanen förändras? Då gäller inte prognosen längre. Det är något man ändå ska ha med sig. Vad händer om inte bostäder produceras i tid? Då kan det bli så att arbetskraften bosätter sig och pendlar då från annan ort. Och de här 73% blir lägre. Det kan också bli att utflyttningen skjuts upp. Men om vi kollar på bostadsbeståndet då. Den här bilden visar då egentligen framtida detaljplaner som innehåller bostäder i kommunen. Och vi kan se det är ganska många punkter här och storleken är ju många egentligen. Och det vi kan säga är egentligen då att befintliga och kommande detaljplaner i kommunen har potentialen att rymma befolkningstillväxten. Men det krävs ju då ett fortsatt proaktivt arbete. För utmaningen är då att hitta intressenter som vill bygga och som vill bygga nu. Kommunen har ju också en åldrande befolkning, precis som många andra kommuner, som förväntas bli betydligt fler. Om vi kollar på framskrivningen så ser vi då att cirka 700 fler personer kommer att vara 80 plus i 2030. Och det är ju inte för att det flyttar in äldre, utan det är ju främst då för att det är folk som kommer att åldras och hamna i de åldrarna under prognosframskrivningen. Jag tänkte visa lite, det finns ju inte bara vi som tar fram prognoser på Bodens kommun, det är andra också. Och jag tänkte visa, det här är SCB som jag börjar med, men jag tänkte visa några andra också. Newsec, ett konsultbolag, tog fram en prognos åt oss. Och de tog fram 4 scenarier då. Och vi kan ju säga att det högsta scenariet, de baserar väl egentligen den här prognosen på liksom hur många som förväntas flytta in med och hur många som har familj då, av de som flyttar in. Så om vi börjar längst upp, då är det 70% som förväntas ha familj och en familj består av 3 personer i det här scenariet. Och då landar de på nästan 35 000 om det skulle bli det högsta scenariet. Om vi går på det lägsta scenariet, det vill säga att ingen flyttar in med familj. Det är en person per arbetstillfälle och inga barn, ingenting egentligen. Då blir det egentligen 30 236. Så någonstans däremellan då, vi går på den prognosen där uppe, då landar vi nästan på 32, då är det 25% som har familj och om 50% har familj, då är vi på 33 282. Men vi tror väl ändå, någonstans däremellan känns det rimligt. Sweco, den röda linjen här, de tog fram ett etableringsscenario också, och det ser ut så där. Och de landade, om vi kollar 2030 då landade de nästan på 33 000. Det var 32 998. Jag kan säga att de här togs fram oberoende av vår prognos också, vilket är intressant. Men vi hade ju liknande data ändå, så det säger väl någonting i alla fall. Men 32 998. Men jag kan säga just det, de här, om vi kollar på 2023-2024, då är de lite högre, de här prognoserna. Det är för att då kände vi inte till, nu känner vi till liksom, inom den närmsta framtiden hur det faktiskt ser ut, hur många som ska anställas. Det visste vi inte då.
Men nu har vi bättre koll. Så om vi tar in våran prognos så ser den ut sådär. Den som är upp nu. Så det har ju förskjutits lite grann. Så 2023 blev lägre helt enkelt. För det har ju ändrats. Men det vi kan se är att i kommunens prognos så är det 24-25. Det är där liksom tillväxten läggs till. Och det är ju på grund av det är då folk ska anställas i kommunen. Och sen går det lite gradvis uppåt. Inte lika aggressivt fram till 2030. Jag tänkte prata lite grann om Skellefteå också. Den här bilden visar då egentligen Skellefteås befolkningsutveckling. Och vi kan börja med 2018, då tappade de 256 invånare. Det var då markarbeten påbörjades i Skellefteå. Och sen började de bygga där runt 2019, då gick de plus 122 invånare. 2022 gick de plus 251 och 2021 gick de plus 553. Och vad hände 2021 då? Då var första produktionslinan färdigställd. Och de producerade också det första batteriet där i slutet av 2021. Men det är totalt 5 stycken som ska byggas, så det saknas 4. Och vad hände 2022? Då gick de upp över 1000 invånare. Och nu 2023, fram till augusti, har de plussat på 1300 invånare. Det kanske blir 2000 i år, om det fortsätter. Och de har då också de fortsätter ju bygga ut och de ska ju bygga vidare och anställa fler. Men befolkningstillväxten då i Skellefteå förväntas öka ännu mer. Och de ser då ett scenario då på 90 000 fram till 2030. Och det är Ramboll som tagit fram ett utvecklingsscenario för Skellefteå. Och det är cirka 14 300 fler invånare fram till 2030. De måste snitta där runt 2000 varje år fram till 2030. Och det är ju inte inflyttning utan det är ju rent av plusinvånare, så netto. Jag vill prata lite grann om fördelar med en befolkningsprognos, men jag ska också ta nackdelarna sen också. Vi börjar med fördelarna. Det är ett planeringsverktyg. Det ger då beslutsfattare och planerare en grundläggande uppfattning om troliga framtida scenarier. Och det hjälper ju att förbereda sig för de kommande behoven som finns då i en kommun. Man får då insikt i nuvarande trender just för att den bygger på tidigare data, men även kommunens prognos bygger på data vi känner till. Och det hjälper då att belysa aktuella trender och riktningar som kommunen går mot. Resursallokering också. I och med att en prognos kan man kan prognostisera hur då befolkningen ska se ut framöver. Då kan man till exempel se, behövs det mer vård och omsorg, behövs det fler skolor till barn och så vidare. Och det är ju väldigt bra. Och om vi går till delområdesprognoser, då kan man faktiskt till och med se vart i kommunen behovet finns. Så man kan till och med allokera i en kommun vart det ska vara någonstans. Men också riskhantering då. Och det hänger ihop kanske lite grann med resursallokeringen egentligen. Att om det kanske blir fler äldre, då måste man ju se till. Då kan man ju redan innan veta vad behovet och förebygga det. Ekonomisk planering också. Prognosen ger värdefull information om budgetplaneringen också. Vi ska ta lite svagheter också med en prognos. Och en prognos är inte bra på att hantera oförutsedda händelser. Och det är epidemier, stora ekonomiska förändringar, krig eller naturkatastrofer. Det påverkar i högsta grad befolkningsutvecklingen. Och som ni kanske känner till, det jag sagt här nu, det ringer kanske lite klockor där, men det är mycket som händer i världen just nu. Bra och det påverkar ju såklart befolkningstillväxten och ekonomin. Antaganden om framtiden, det är som just att det är baserat på historik då egentligen. Och man förväntar sig ändå på något sätt att det som hänt tidigare ska fortsätta. Och det kan ju förändras. Det är ingen som säger att det kommer att vara statiskt. Så det förändras ju, men hur mycket det förändras, det påverkar. Övergripande förändringar också. Det är teknologiska framsteg, medicinska genombrott eller andra sociala förändringar då. Det påverkar också en befolkningsprognos.
Ta medicinsk genombrott till exempel, det kan ju göra så att medellivslängden ökar och då ändras också prognosen. Migrationsmönster, väldigt svårt att förutsäga hur migration kommer förändras framöver. För det är ju väldigt påverkat av vad som händer i världen, men även också politik påverkar migrationsmönster i högsta grad. Och det kan ju påverka födelsetal, dödstal och migration. Och politik, jag kan säga det, politik kan inte beräknas. Det är någonting så, ett beslut kan ha väldigt stor påverkan. Och det är därför vi gör prognosen varje år också. Feedback-effekter. Så en prognos kan ju också påverka beslut som görs. Och det är ju med att om utfallet blir, om man inte vill ha det utfallet som prognosen visar, då kan det bli som att man arbetar emot prognosen helt enkelt. Och ett exempel är då om en prognos förutsäger en brist på arbetskraft, då kanske man ökar incitamenten att öka invandring. Och det förändrar ju prognosens utfall. Eller ja, inte prognosens utfall utan befolkningens utfall, men prognosen stämmer inte helt enkelt. Och jag tog exempel här på SCBs prognos. Vi arbetar ju aktivt emot SCBs prognos. Och jag tror många i Norrbotten gör det också. Så de tycker ju, eller det blir som en, vi vill inte att det ska inträffa, så då arbetar vi emot det helt enkelt. Och fel insamlad data. Vi försöker ta in så mycket data som möjligt, men det är klart, om den är inkorrekt, om vi får fel uppgifter, det saknas någonting man inte har tänkt på, någonting som kommer upp senare, så kan det såklart leda till ett felaktigt resultat. Och tidsramen också, det är väldigt viktigt. Ju längre in i framtiden en prognos sträcker sig, desto osäkrare blir den. Jag skulle säga på det där kanske också att i Bodens kommun så är ju faktiskt tidsramen, det påverkar ju såklart också, men det är väldigt, alltså när liksom den här befolkningsförändringen kommer ske i Boden, det är ju nästan, det är otroligt viktigt att det kommer hända när vi tror att det kommer hända, annars stämmer inte prognosen. Så även liksom när saker inträffar inom närtid, vi står nästan inför det just nu, det påverkar ju såklart också prognosen. Frågor för framtida prognos. In- och utflyttning då. Vi kan ju se nu hur det ser ut i Skellefteå. Vi kan se hur deras inflyttnings- och utflyttningsmönster då förändras. De har haft en ganska stor förändring på deras in- och utflyttningsmönster då. Och det är ju främst då att vad vi kan se är då att det är fler äldre som börjar flytta in. Så den här kurvan som visade att det var flest 20-åringar som flyttar in, den börjar liksom förflyttas åt höger då, så det blir lite äldre mer som flyttas in. Och vi kommer övervägas nu egentligen att vi kommer nog behöva implementera det i våra antaganden också i Bodens kommun. Och såklart bostadsmarknaden, så vi säger att vi kan inte bygga så mycket, om vi inte skulle kunna bygga så mycket som vi tror, eller att vi minskar förväntat bostadsbyggande i prognosen, då blir ju följdeffekten av att fler måste arbetspendla till kommunen, för jobben kommer ju ändå vara här. I dagsläget är ju risken faktiskt stor att viss indata är felaktig och ofullständig. Och varför säger jag det? Ja, det är tidsplanen, det är Försvarsmaktens utveckling. Vad händer om vi går med i NATO? Kommer den öka då? Troligtvis, men hur mycket? Det är svårt att säga just nu. Och när vänder bostadsmarknaden då? Kan det komma något eventuellt politiskt beslut som påverkar bostadsmarknaden? Det händer ju mycket just nu. Det pratas mycket om bostadsmarknaden i norra Sverige. Någonting kan ju hända där och det påverkar också prognosen. Men vi kan säga nu att 300 lägenheter är just nu i alla fall i ett pågående byggnationsskede. Men det behövs fler. Stora industrietableringar skapar även möjligheter till andrahandsuthyrning i det befintliga beståndet. Och man säger där, är det fler som börjar hyra ut sina lägenheter, kan det bli så att vi tappar folkbokförd i redan befintligt bostadsbestånd. Det är ju inte alls bra för kommunen, för då kanske det bor folk där, men det är ingen som är folkbokförd. Så vi ökar i invånare rent som är verksamma i kommunen, men det syns inte i prognosen, eller i befolkningssiffrorna. Och i och med samhällsomställningen här så måste vi vara flexibla.
Troligtvis kommer det ändras antaganden framöver. Och i dagsläget kan vi göra uppskattningar och det ändras ju med ny information när det kommer in. Det vi kommer göra framöver då egentligen att vi kommer separera måltalen från prognosen. Och prognosen tas då fram utan några måltal. Och måltalen då hanteras separat. Och det innebär ju egentligen att vi får en säkrare prognos just för att det blir ett säkrare resultat helt enkelt. Sammanfattning då. Prognosen ska ses som ett scenario. Och för att kommunens prognos ska uppnås krävs det omfattande nybyggnation av bostäder. Det krävs att tidsplanen för 8Gs håller och det krävs ett proaktivt arbete. Och befolkningsökningen i prognosen kan endast ske om attraktiva bostäder finns tillgängliga i takt med att arbetstillfällena ökar. Det är inte det jag hade. Då ska vi se. Får ni på micken här? Är micken på? Ja, tack. Tack så mycket Daniel för en mycket väl beskriven föredrag runt om hur vi upprättar en befolkningsprognos. Är inte micken på? Ungdomen måste fram. Ja, så ja. Tack för att ha Daniel som sagt var. Väl beskriven föredrag om upprätta en befolkningsprognos. En kort fråga till Daniel har vi faktiskt möjlighet till. Är det någon som har någon undran? Jag tyckte du beskrev det väldigt bra. Egon Paul, varsågod. Jag tar härifrån vi får ut den här. Ja, mycket kort. Jag vill få ut handen. Kortare så kan det inte bli. Tack för det. Det hörde jag inte så. Då så Daniel, tack för det ha. Då släpper vi fram Mats Berg här som ska berätta om samhällsomvandlingen. Varsågod Mats. Och Ann skulle också... Vi kommer i två skepnader. Ni kommer i två skepnader, det går alldeles utmärkt. Då ska ni få på er varsin mikrofon. Men det finns. Det börjar ringa. Eftersom den fungerade, hörs jag? Först den här? Nej. Nu hörs jag. Hur går det för dig? Ja, vi ska köra en liten information och lägesbeskrivning kring var vi finns någonstans i samhällsomställningen. Jag och Mats Berg och Hans Sundberg som kommer att stå för den. Jag kommer att ge en kort bakgrundsbeskrivning och hur vi har hamnat där vi är och vilka utmaningar vi har kring det. Sen kommer han att gå in mer i detalj på en av de absolut viktigaste delarna som vi har att hantera i den här samhällsomställningen, det vill säga vår områdesutveckling. Så där vi ska få våra befintliga områden att bli en naturlig del, och det är där vi ska få den viktiga samhällsomställningen att äga rum. Men jag tror vi kör igång, va?
Den här bilden ligger till grund för det mesta som vi gör och förutsättningar som vi har att hantera. Och den beskriver helt enkelt den traditionella sträckade linjen vi planerar våra tillvaro oavsett, det vill säga om det är vår privata ekonomi eller om vi pratar om kommunens organisation. Vi har haft en ganska måttlig tillväxtperiod i vissa fall, kanske till och med utan neråt, framförallt här under sent 90-tal, tidigt 2000-tal. Men vi har haft en tillväxt som har varit ganska en enkel tillvaro, men den är möjlig att planera i alla fall. Men vi har 2-3% i ökningar på våra utvecklingskurvor. Och sen kan det beroende på vilken organisation man tillhör, så kan det olika utvecklingsvarianter. Men de som säger att de planerar sin verksamhet utifrån 20-årshoppet, det är så den typen av innovationshopp, de tror jag inte riktigt på. Och det är sånt som händer. Sen kan det vara följden av ett strategiskt arbete som delvis i kommunen. Men om ni går rätt ner på tidsaxeln, så det som hände var ju 23 februari 2021, det vill säga att GS gick ut med att man skulle bygga ett grönt stålverk och man skulle bygga i Boden. I en miljö, en kommun som inte har någon överhuvudtaget industristruktur och system att hänga upp det till. En fantastisk möjlighet, men också en jätteutmaning. Så hela det här 20-årskrivet i utveckling ska vi klara av på 3-4 år. Med allt vad det innebär, då pratar vi hela samhället, den kommunala organisationen, föreningsliv, företag. Ja, precis hela Boden utsätts för det trycket. Och då krävs det att vi också har en tydlig strategi och väg framåt för att möta det. Ett annat sätt att uttrycka 20-årskrivet, utvecklingskrivet, är att vi behöver jobba 57 gånger smartare, delvis snabbare, för att hitta andra arbetssätt. Och det är inom den kommunala organisationen, men också att hitta samarbetspartners i civilsamhället, med våra företag när det här i Boden. Naturligtvis med den största aktören som GS är, det vill säga de som är själva ansvariga för hela den utvecklingen. Men också Luleå kommun, som är en väldigt viktig samarbetspartner som vi är, så vi är varandras arbetsmarknaden. Det är knappt pendlingsavstånd mellan våra två kommuner. Så för att möta det här så behöver vi som sagt hitta andra arbetssätt, andra samarbetsformer och hantera frågorna på det sättet. Och vad är det vi ska göra då? Jo, vi ska naturligtvis involvera det ansvar som faller på kommunen, se till att stålverket kan följa den tidplan som man hade eller löpande har. Från början var det december 2024 som man skulle skeppa ut de första korsen. Nu är man framme i december 2025. Fortfarande en enormt aggressiv tidplan. Och den andra målsättningen, förutom att möjliggöra stålverksetableringen, var ju att när den här etableringen kommer till Boden, när gröna industrialiseringen landar i Boden och någon region, så är det klart att vi måste göra det mesta möjliga av att se till att Boden och regionen blir en internationell nod i en industriella utveckling. Så givet allt det här så då har jag inte ens pratat om det som också är på temat det är idag, det vill säga hur det här slår mot vår ekonomi och våra finansiella förutsättningar. Allt det ligger naturligtvis i 20-årshoppet, i den utmaningen. Vi valde att fokusera arbetet på de 4 områdena som faktiskt också har landat på nationell nivå, som man styr väldigt mycket av strukturfonder och annan tiden kring. Det vill säga
leva och bo. Vi bygger långsiktigt attraktiva samhällen som också är fokus och huvudtemat idag. Det är kompetensförsörjning, eller som det nu också börjar byta namn, som befolkningsförsörjning. Det räcker inte att vi lockar kompetens hit, vi måste också se till att vi lockar folk som kommer hit och jobbar, att de som bor här och finns det någon sjukvård mot dagens informationspunkt för oss här. Så har vi infrastruktur ovan och region som handlar om allt från kommunikationer till att bygga nya bostadsområden, bygga ut infrastruktur, nya industriområden, men också att bygga infrastruktur in mot den infrastrukturen. Och sen har vi näringsutveckling, symbiotisk-effekter, det vill säga hur ska vi kunna göra så mycket som möjligt av den här etableringen och så kort tid som det innebär. Så här har vi organiserat arbetet egentligen ända sedan maj 2021. Och det vi arbetar med kallar för hela Boden Next är egentligen en utvecklingsverkstad där vi jobbar i matriser tillsammans med linjeorganisationer. Och naturligtvis att de politiska beslut som ska tas, som ligger i nämndernas ansvarsområden, ska tas i de nämnder där det hör hemma. Det är någonstans grunden i allt det. Så med den bakgrunden så tänkte vi prata om egentligen två av våra absolut viktigaste delområden här, det vill säga leva och bo och som en del av det också vår inflyttningsservice. Precis. Det är en rejäl utmaning att jobba med områdesutveckling, och när vi arbetar med visionen under livet så genomför vi ju många analyser och dialoger, och under nivån till det goda livet och den visionstexten, det är de här temana. Det här är otroligt viktiga temana som styr den framtida utvecklingen, och som du ser av beskrivningen så handlar det om kvalitativa, sociala dimensioner av det framtida boendet. Att ha en fungerande vardagspussel, hur många brottas med det? Det innehåller fler dimensioner, och vi blev väldigt medvetna om att även ungdomar har ett vardagspussel som de ska få ihop. Viktigt att få njuta, det var det spännande att ta fram. Vad betyder det? Det betyder att vi har en miljö som också är njutbar i form av upplevelser, men också i form av återhämtning. Boden har en lång historia av många mötesplatser och gemenskap, och det slår också igenom när vi tittade på alla dialoger och utredningar. Så det här är en jätteviktig kvalitativ aspekt i det kommande Boden, alltså att vi har platser som bygger gemenskap mellan oss. Fler och mer tillgängliga butiker, restauranger och handelsplatser. Här har vi ungdomarna. De vill ha mer. De vill ha utvidgat. Här kommer kulturutbudet in. Här pratar ju ungdomarna om det finns en puls i Boden. I så fall vars och hur mycket är en puls? En kommun för alla. Ja, men här har vi jämlikhetsaspekterna, tillgänglighetsaspekterna till det framtida Boden, att kunna vara aktiv och deltagande i allt som händer i Boden. En attraktiv miljö som föder ansvarstagande, det vet vi. Det vet att upplever vi vår miljö som attraktiv, då tar vi också hand om mycket i vår miljö. Områdesutveckling som Mats, en av de viktigaste faktorerna, möjligheterna skulle man nästan kunna säga, att driva utveckling vidare. Vi arbetar med en fördjupad översiktsplan över Erikslund, Fagnäs, Norra Svartvind. Och det här är ett projekt. Därför att vi behöver fundera på hur möjliggör vi de här kvalitativa värdena i en fördjupad översiktsplan.
Så att vi har startat ett utvecklingsarbete med stöd från Länsstyrelsens pengar som är riktade medel för de 5 utvecklingskommunerna. Alltså innovativa, hållbara livsmiljöer handlar det om. Hur gör vi det? Den här bilden ska på något sätt försöka beskriva det som pågår. Den övre delen så har du kartläggningsdimensioner. Vi tar fram en oherrans massa material som handlar allt ifrån befolkningsstrukturer, sociala strukturer, alltså vad finns i områdena i form av skolor, äldreboenden och så vidare. Det som är nytt är att vi också definierar vad det finns för föreningsutbud. Vilka aktiva föreningar finns i det området? Hur ser det ut också på fritiden? Och här ser vi att vi har tagit fram till exempel lekplatser där det finns olika typer av strövområden som är viktigt. Och sen så gör vi en socioekonomisk analys. Vi följer idag över tid den socioekonomiska utvecklingen i Boden. Och där har vi 7 indikatorer som vi följer tillsammans med, kan man säga, både unga och äldre, alltså 2 demografiska. Och det uppdaterar vi årligen. Så vi kan titta hur livsvillkoren också förändras i områden. Det finns med här. Och så har vi det som ser så litet ut, och det står dialog. Men det tänkte jag prata lite mer om. Allt det här tar vi fram i en analys som gör att vi kan titta på en målbild. Och då känner du igen de här kvalitativa värdena. Och hur vi möjliggör det med infrastruktur till exempel. Som är bostäder, näringsliv och service och så vidare. Så det här är ett sätt att skruva och verkligen vända på perspektivet. Om vi ska på det här hållet socialt, hur möjliggör vi då det med strukturer hos oss? Det här är ett litet gränssnitt av dialoger som jag pratade om. Och som du ser så är det ungefär över 300 dialoger vi har haft i områdena. Vi involverar förskola och skola i de här processerna. Så det kan du se de 2 första kategorierna. Här finns det förskolebarn och mellanstadieelever. Vi har en gymnasieskola som vi frågar gymnasieungdomarna också. Då får vi också en form av en syn, både de som bor i området och också de som inte bor i området. Pensionärer, det här var jättespännande. Vi hade lite snöbollsmetodik. Det betyder att man länkar vidare mellan varandra. Och det betyder att i materialet så har vi pensionärer som har bott i området mellan 50 och 60 år till exempel. 2 dagars fikasamtal. Vi fick tillåtelse av ICA stå och föra dialoger. Och då använder vi oss av kartbilder och diskussioner om vad som är värdefullt, hur man använder området och vad man tänker framåt. Enkäter använder vi oss också som en digitaliserad metod. Och det här är ganska viktigt för oss, för vi kan se att här når vi andra åldersgrupper som vanligtvis kanske inte är så aktiva. Och vilka är det? Ja, de rör sig i 30-årsåldern. De deltar inte så jättemycket i dialogmöten till exempel. Men på enkätsidan, då får vi fatt på den kategorin åldersgruppen. Och så har vi också djupintervjuer med människor med funktionsvariation som bor i området. Det här låter kanske jätteenkelt, men det kräver otroligt mycket metodutveckling. Och vad kan man säga då om en sån här insamling? Jo, vi kan titta på vad en hållbar livsstil är. Vi kan titta på vad som är unikt i området. Vad man behöver bevara. Vilken potential området har. Vad man behöver utveckla. Är det tryggt och tillgängligt? Flera sådana här analysgränssnitt finns i bara det materialet. Hur gör vi då?
Det här är en sammanfattande bild inför nästa steg. Då har vi våra övergripande kvalitativa dimensioner. Så vad betyder det i det här området i totalen? Ja, men här kan man se att naturen är otroligt viktig för människor i området. Och det här är kvaliteter som behöver också arbetas vidare med. Närheten i form av både närhet till varandra, men också en fysisk närhet. Det är väldigt nära in till stan, tycker många, i centrum av Boden. Lugnt och tryggt. Det är väldigt tydligt att det här upplevs som väldigt lugnt och tryggt områden, de här tre. Familjevänligheten vill man behålla, och här får vi utvidga det synsättet till att förstå att det handlar om hela livsspannet. Och friluftsaktiviteter. Vad är möjligt och hur kan man tillgängliggöra friluftslivet? Sen finns det dimensioner till höger som du kan se, som är de lite mer områdesspecifika. Så allt det här analyserar vi. Vi skriver en samrådshandling, vi beskriver konsekvenser, men vi har också ett nytt gränssnitt där vi på bilden till höger ser att vi försöker knyta ihop de här viktiga aspekterna över hela området. Till exempel hållbart resande, hur ska det fungera? De här schematiskt gråa linjerna. Alla hjärtan, det är befintliga eller potentiella mötesplatser. Stjärnan, det är entréer till friluftsområden. Det orangea, där har vi nya bostadsområden. Och det gula har vi jordbruksmark. Men vi har också en massa pilar ner mot vattnet, för det framkommer också. Hur tar vi tillvara vattennära lägen i de här områdena? Vi har också valt att göra ett tillgränsning som är nytt, och det är att spegla genom framställda möjligheter till både estetik, till innehåll och att det ska attrahera många människor. Det ser du på den övre vänstra bilden. Och den nedre är ju ett vattennära läge. Så vi försöker också sätta fart på möjligheter utifrån också upplevelser hos de som läser. Ja, samrådshandlingen, den är omfattande och den har ni kanske också sett. Med konsekvensbeskrivningar, konsekvensbeskrivningar, analyserna, texterna, så det finns också. Men det här är ett annat sätt och ett annorlunda sätt att framställa större områden hur de kan hänga ihop. Oj, det var mycket blixtar där. Vi jobbar också för att se över, men vad händer då på vintern? Och det här är en samrådshandling som vi av Länsstyrelsen fått kanske de minsta kommentarerna och det mest positiva på ganska många år. Så det känns väldigt stimulerande. Och just för Fredrikslund, Fagenäs och Norra Svartbyn, den kommer upp till politiskt beslut planeringsmässigt Q1, alltså första kvartalet 2024. Och då kan det vara jättevärdefullt att ta det där med sig. Sen arbetar vi också med stadsdelsutveckling, Sveafältet Lundagård, och det har ju sin bakgrund i att vi dels genom våra samarbeten men också genom en operativ trygghetsgrupp kollade upp att det här området upplevdes som otryggt. Det var också tveksamheter runt hur egentligen underhållet framställdes. Och det här fångade vi upp också tillsammans med Bodenbo och även polisen. Gjorde en gemensam ansökan med Bodenbo till Demos där vi fick möjlighet att ta fram, men hur kan vi arbeta med det här området men utifrån medborgarnas syn på området? Så egentligen var det här föregångarna till det jag nyss har pratat om. Men du kan se att här är vi också uppe på över 300 invånare där vi har jobbat
både fysisk enkät, och här står vi utanför Coop-Svea och pratar och tar in och dokumenterar både vad förpasserande tycker och de som bor i området. Digitala enkäter, där hade vi till exempel också möjlighet för näringsidkarna i området att tycka till. Men också potenser i allmänhet, för det är ganska spännande att ta in vad människor som inte bor i området egentligen tycker i relation till de som bor i området. Går tillbaka till det. Fotodagbok. Det finns mycket barnfamiljer i området, så de jobbade med en fotodagbok där man går ut och dokumenterar den plats man besöker. Och så reflekterar man på den. Jättespännande granskning. Och ritberättande. Här engagerade vi förskolan som jobbade just då med att upptäcka området. Så de ritberättade, de dokumenterade och vi fick in otroligt fina berättelser runt området och områdets värde. Och det finns en del filmer som du kanske har tagit del av runt just det gränssnittet. Det är väldigt tydligt att det finns mycket som skapar stolthet och nöjdhet för människor som bor i Södertälje. Allt ifrån att man är nöjd och tycker att närheten är en stor betydande faktor. Och det är också närheten med lördagen. Och det är extremt nära läget till centrum. Man är också nöjd med service och butiken är en jätteviktig mötesplats. Den kommer fram i de här analyserna. Förskolan, den lyfter vi särskilt fram, för den blev så tydligt framträdande att just den skapade framtidstro i området. Sen potentialen runt öppna fält och gräsområden, den ger en känsla av möjligheter och utveckling. Och daglig verksamhet. Sen finns det mycket som behöver förändras. Tryggheten, flera dimensioner. Rumsligt, belysningar, mjuka värden, integrationen kommer fram. Bristen på mötesplatser, språkbarriärer och så vidare. Upprustning. Ja, men laga. Ta hand om det som finns. Kort. Och integrationen. Sprid ut, blanda, mixa, se till att vi möts över gränserna. Grönområden, estetiken. Ja, här finns det ju parker och grönska. Men hur använder vi det egentligen? Och förutsättningslösa möten. Och här ser ni en lång rad möjligheter som lyfts fram. Alltifrån hur vi placerar och att vi placerar parkbänkar till grillplatser, till promenadstråk och så vidare. Och hundgård. Det är ett bra sätt att mötas. Det där kan vara ett. Sammanfattningsvis då. Jo, det här är önskvärt i Svealunda. Här finns potential och här finns också utmaningar. Hur vi tar hand om alla de här dimensionerna. Ett gemensamt torg, flexibla arrangemang pekar man på. Och aktiviteter. Också aktivitetsområden. Hur hänger det ihop? Parker, odlingsområden, men också se över vad finns det för geografiska noder i det här. Så hur har vi tagit allt det här då vidare? Ja, egentligen så består det av att vi i dagsläget håller på med ett gestaltningsprogram. Vi behöver se över hela området utifrån bostadsbyggande, aktivitetsområden, mötesplatser, trafik, genomfartsleder och så vidare. Så det här är framtagning och vi har en plan att det också ska upp till beslut av Q1, alltså första kvartalet 2024. Så då får vi också det här området i en sammanhängande syn. Och naturligtvis är många intressenter involverade i den utvecklingen och den planen så småningom då. Jag tror att ändå, innan vi går in på inflyttning så någonstans Anna
beskrivit här nu. Och det är så fullständigt, vi är så fullständigt övertygade. Jag hoppas att på beslutna församlingen också. Ska vi lyckas med inflyttning, ska vi lyckas med det Daniel beskrev, det vi har tagit fram, så måste våra befintliga bostadsområden upprustas. Vi har ju systematiskt nedmonterat våra befintliga bostadsområden egentligen som byggdes. Och det är vi inte alls ensamma med ytterligare övriga 289 kommuner, utan det är generellt så det ser ut. Och därför så ska det här lyckas så måste samhällsomställningen bli en fråga där vi som faktiskt bor här känner att omställningen börjar i våra befintliga områden, där vi utifrån de unika förutsättningar som finns faktiskt kan lyfta det. Då kan vi bli goda ambassadörer och bygga ett hållbart samhälle. Annars så tror jag att vi kommer att ha en bra utmaning. Men om vi kan börja där hos oss på Dansare så kommer det att vara betydligt enklare resa att genomföra än om vi inte gör det. Och det är klart, det kommer att landa i respektive års strategiska planarbete. Det är ingen tvekan om att det behöver göras det. Och lösningarna kommer inte att vara uniforma på ett bostadsområde förutsatt att man är beslutad om självklart. Men eftersom det bygger på respektive områdens unika förutsättningar. Och sen så arbetar vi på ett sätt. Vi får in det i de traditionella formerna i form av fysisk planering och de delarna. Men också med en tidsplan, med en tidsutdräkt i arbetet som inte är normalt. Så. Ja, precis. Under arbetets gång så har vi ju märkt och tagit del av det ökade intresset för boden. Det är väldigt stort intresse för boden och i det sammanhanget så funderade vi inom Leva Bo också på vad betyder inflyttning? Sett ur vårt synsätt, alltså utifrån ett attraktivt samhälle och åtgärder för att stimulera och så vidare. Och då gjorde vi en annan analys som vi kallar då vår flyttkedja, kanske lite pretentiös men dock. Där vi kunde se att just påverkansdelen, den är ju jätteviktig och måste börja ganska tidigt. Jag kommer tillbaka till det lite grann också. Här är ju kommunikationen otroligt viktig. Hur vi kommunicerar, men också hur vi tar in. Så det är både också att säga. Sen kommer ett beslut av en flyttning till en flyttning och ett genomförande och en etablering och en integration. Och under hela den processen så identifierade vi ett antal behov som vi började fylla med någonting som vi kallar verksamhetsmässigt inflyttningsservice. Där vi kan svara på frågor, vi kan möjliggöra kontakter, vi kan få civilsamhället att också framställas på lite olika sätt. Vart är vi där då? Ja, då kommer en till bild då, avslutningsvis, som vi kallar flytta till boden. Och den här bilden, den har ju det goda livet i botten så att säga. Och så vad är boden för en typ av plats? Det har vi utvecklat en plattform som heter Flytta till boden. Här finns det möjlighet att ta del av boden som ort. Du som inte har in där, gå in och titta där. Där finns föreningslivet representerade, man kan följa områdena, man kan också komma till varje område och se, okej, vad finns det här? Vad finns det för skola? Vad finns det för förskola? Och så vidare. Du kan också skapa mittboden utifrån vad du är intresserad för. Det är otroligt mycket stöd i när man funderar på boden. Också sådana saker, okej, vad finns det för bostäder? Vad finns det? En otroligt unik företeelse, det är att det finns möjlighet att skicka intresse via den här plattformen att flytta till boden. I den så anger man också vilken kompetens man har och vad man är intresserad av. I det
det så får man nyhetspropåer, brev som genereras med automatik till dig utifrån vad du har valt att säga i det här formuläret. När vi började titta på det där tillsammans med kompetensförsörjningsteamet så blev det också tydligt att hur ska vi då på något sätt också stärka det befintliga näringslivets kompetensbehov. Så idag så jobbar kompetensteamet med att få företag att lägga in sitt behov i systemet. Och då sker en digital matchning mellan behov och intresse, där personerna kan kontakta företag och vice versa för arbete och flytta till Boden. Vi har otroligt mycket på den här sidan. Och det unika det är både att vi framställer Boden, områdesutveckling kommer att genereras också in där. Framställa Boden utifrån platsen Boden, alla möjligheter som finns här. Vi har idag ungefär 60 000 unika besökare. Och mellan, det byggs på varje dag, de som skickar in intresseanmälan har flyttat till Boden. Idag någonstans mellan 1200-1300 människor. Som nu, så fort företagen lägger upp sitt behov så sker en digital matchning. Det är också ett sätt att ta tillvara och stimulera och verka för inflyttning i Boden. Men med smarta digitala lösningar. Det finns också möjlighet att skicka frågor, då får man ett svar av en inflyttningslots. Så både digital och lite mer personliga gränser som det ser ut idag. Tror jag stannar där. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Kan ni inte få fortfarande? Nu då? Ja, tack ska ni ha. Tack både Mats och Anton, mycket intressant information. Spännande blir det på många sätt. Och tack ska ni ha. Och vi har plats på scenen. Välkommen fram med golvet som jag får säga frågor. Ni får presentera själva här, men det handlar om arbetslivsexploatering och människan. Och ska man rikta sin mikrofon. Så varsågod. Jag lånar din bara snabbt för jag ska snabbt avvika så lämnar jag. Ja, precis. Kanske på andra sättet. Ja, där. Hej, god morgon eller god förmiddag vad det är. Jag tänker att de flesta i det här rummet känner igen eller till mig. För er som inte gör det så heter jag Sara Wander, jobbar som utvecklingsledare hos Länsstyrelsen i Norrbotten. Jobbar i regeringsuppdraget med att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor. Och jobbar då särskilt med frågor om hedersrelaterat förtryck och våld, men också prostitution och människohandel. Och i det uppdraget så tänker jag att vi har ju fått förändra och förskjuta våra resurser jättemycket de senaste åren. Jag tänker att vi alla är väl medvetna om det. Att det som händer i samhället formar ju bara vi lägger vår tid också. Jag och Eva har ett väldigt tätt samarbete. Jag tänker inte att jag säger så mycket mer om din funktion, för det vet jag att du kommer göra. Utan jag vill mer egentligen bara flagga att Länsstyrelsen är de som kanske i första hand är det regionala stödet för alla verksamheter i kommunen. Vi är jättemycket ute, vi utbildar, vi hjälper till att ta fram handlingsplaner, vi samlar kontakter och gör annat. Så det är egentligen bara ett medskick att växer frågor här idag så får man jättegärna vända sig till oss. Men jag lämnar över till dig, Eva. Ja, tack. Hörs det bra? Eva Norlin heter jag som sagt. Jag jobbar som regionkoordinator mot prostitution och människohandel här i norra regionen. Jag kommer att berätta lite mer om vår funktion lite senare. Men jag vill börja med att tacka att vi har blivit inbjudna här idag.
det är inte alltid så att det är så lätt att också prata om baksidorna med de stora industrisatsningarna. Och jag tänker att det är både modigt och ansvarsfullt att ni tar er den här tiden och bjuder in för att kanske lära er mer och förstå mer om den här problematiken, så att ni i Boden faktiskt kan förebygga och förhindra att ni får den här typen av utsatthet hos er i era kommuner. En operativ praktisk funktion, så det kommer inte vara jättemycket statistik i den här föredragningen, utan mitt syfte och min tanke är att ni ska förstå vad den här utsattheten handlar om, hur den ser ut här i norra Sverige och i våra kommuner. Jag kommer också berätta lite konkret kring arbetet på Arbetslivskriminalitetscentret som bedrivs i Umeå, där jag sitter placerad någon dag i veckan. Och i slutet av föredragningen så kommer vi gå över och prata om sexuell exploatering. Och det kan vara så att många av er känner och har god kunskap om hur den typen av utsatthet ser ut, medan jag tänker att andra kanske inte har lika goda kunskaper. Så det här ska vi hinna med på den här timmen. Vad är en regionkoordinators uppdrag? Vilka utmaningar finns med samhällsomvandlingen? Vad är då människohandel och människoexploatering? Arbetslivskriminalitet, vad ser vi nationellt och regionalt? Vilka utsätts och varför utsätts de? Och sen kommer vi gå över och prata om prostitution och människohandel för sexuella ändamål. Och vad är viktigt att tänka på inför framtiden? Och vi som regionkoordinatorer, jag vet inte om någon av er har träffat på mig eller min kollega Jonna som sitter placerad i Östersund här i norra Sverige. Men vi jobbar på uppdrag av Jämställdhetsmyndigheten och länsstyrelserna och finns som på bilden här som ni ser i samtliga 7 polisregioner. Och som ni ser också så är ju vårt upptagningsområde betydligt mycket större än vad många andra regionkoordinatorers uppdrag är. Vi får med andra ord resa ganska mycket i vårt uppdrag. Vi utbildar och föreläser en hel del, men vi ger också stöd direkt till brottsutsatta individer. När ärenden kommer in till exempel till Migrationsverket, Polismyndigheten eller socialtjänsten så är vi ofta där och försöker att samordna insatser kring de brottsutsatta. Men vi är också en operativ funktion och därför kommer jag också berätta ganska detaljerat om vad det uppdraget innebär. För det tror jag ger en ganska bra inblick också i att förstå hur problematiken ser ut här i våra kommuner. Vi jobbar också uppsökande i kontext kopplat till prostitution med polisen på hotell, vandrarhem, Airbnb och så vidare. Och vi ingår i den här regionala myndighetssamverkan då, som vi kallar Center mot arbetslivskriminalitet. Det är också så att vi är de tillsammans med IOM, jag kommer att berätta lite kort mer om det, är de som har möjlighet att bedöma om personer har rätt att ingå i någonting som heter det nationella återvändandeprogrammet. Och när jag är ute och föreläser och utbildar i kommuner och polisen och socionom och polisutbildningen så är det väldigt många som inte vet att vi har ett nationellt återvändandeprogram för brottsoffer i Sverige. Vilket jag tycker vi ska vara väldigt stolta över att vi har. Så ni kommer få lite kort information om det också. Och vad är då ett nationellt återvändandeprogram? Ja, om vi till exempel är ute och jobbar uppsökande på en arbetsplats eller i prostitutionsmiljö och påträffar en person som befinner sig i utsatthet. Den här personen kanske vill medverka i en brottsutredning, bli placerad på ett skyddat boende och så småningom så får den här personen kanske ändå återvända hem till sin familj, till sin släkt, till sitt nätverk. Då kan de här personerna få hjälp att återvända hem med stöd av det här programmet. Då bokas resor, vi ordnar ledsagning. När man kommer hem så får man en kontaktperson i kanske då lokalområdet, förhoppningsvis så nära som möjligt där man bor. Och man får också ett ekonomiskt stöd under 1 års tid i syfte att hjälpa den här personen till återintegration i hemlandet. Och det som är bra att veta här är ju att man behöver faktiskt inte medverka i en polisutredning utan det räcker att vi då i kommunen eller som myndigheter identifierar de här personerna som utsatta. Och då undrar ni, men har vi verkligen den här typen av problem i norra Sverige? Behöver vi verkligen ha 2 regionkoordinatorer? Ja, om vi kollar på ärendestatistiken för 2022 så hade vi totalt 93 ärenden som gick på ett eller annat sätt via våra funktioner. Av de här så rörde 72 personer människohandelsärenden och 21 ärenden misstänkt människoexploatering. 47 av de här misstänktes vara utsatt för sexuell exploatering. 26 stycken avsåg exploatering inom arbete.
Totalt var hela 34 barn involverade, antingen som medföljande eller kvar i hemlandet. Och i den här statistiken så är det inte inräknat de hundratal personer som anmälde brott i samband med att man återvände till Thailand förra året och upplevde att man hade blivit utsatt för exploatering här i Sverige i våra svenska barrskogar, där det fortfarande pågår utredningar. Vi kommer att komma till det, vad hade hänt om de här 250 som anmälde brott hade identifierats i Sverige, kanske här i Norrbotten, kanske i Boden. Så somliga tror kanske inte att prostitution och människohandel och människoexploatering förekommer i några regioner. Somliga tror inte att det finns personer som utnyttjas under faktiskt slavliknande förhållanden på svensk arbetsmarknad. Somliga tror inte att över 1000 män i Norrbotten faktiskt valt att gå in och registrera sig på en öppen eskortsida i syfte att sannolikt komma i kontakt med utsatta personer i prostitution. Och somliga har tyvärr fel. Industrisatsningarna då? Ja, det förekommer lite olika siffror, men det sägs byggas för 1000 miljarder inom närmaste 20 åren i olika steg. Det är en utmaning och det är en samhällsomvandling. Och varför söker sig såväl svenska och utländska företag till norra Sverige och vad är utmaningarna? Ja, det är extremt mycket pengar i rörelse. Det saknas dock både händer och fötter som kan utföra det här arbetet. Vi har stora geografiska ytor i norra Sverige där det dels kan vara svårt att få rätt kompetens, men också att företagen behöver ta in utländsk och utstationerad arbetskraft för att klara att bemanna snabba omställningar och bemanna projekt. Och att arbeta med myndighetskontroller som vi gör i norra Sverige, det är ganska utmanande då det är stora ytor och stor expansion på väldigt många ställen samtidigt. Och i kölvattnet av de här stora industrisatsningarna, ja, tyvärr brottslighet kan följa. Men det viktiga är, som vi också kommer att prata om idag, det är ju att det här faktiskt går att förebygga. Brottslighet som kan röra just arbetskraftsinvandringen kan vara till exempel brott mot utlänningslagen, människohandel och människoexploatering. När det gäller ekonomisk brottslighet så är några exempel till exempel upphandling och korruption, undanhållande av skatter och avgifter och välfärdsbrott. Men det kan också komma kringbrottslighet, narkotika, ökad prostitution, våldsbrott och rattfylleri. Vi kommer under den här tiden att fokusera på människohandel, människoexploatering och prostitution. Människohandel och prostitution, ja, varför är det här så lukrativt? Jo, det är en av vår tids absolut största källor för kriminella inkomster. Men människohandel är också ett brott med ett väldigt högt straffvärde, 2-10 års fängelse. Och brottet i sig kommer vi inte gå in så detaljerat i, men det handlar ju om att personer rekryteras ner i sina hemländer, de transporteras och de ingiftes i syfte att exploateras för olika ändamål. Det kan till exempel vara för arbetskraft, det kan vara för tiggeri, det kan vara sexuell exploatering. Det finns många olika former man kan exploateras för. Och det här är då en cynisk exploatering som pågår överallt i världen, även i norra Sverige, dygnet runt. Och de som utsätts kommer många gånger från förhållanden som många inte ens kan föreställa sig. När ni ser på den här bilden så tänker kanske många av er att det här är en bild från kanske det krigsdrabbade Ukraina. Men det här är faktiskt en bild från ett bostadsområde i Bukarest i Rumänien. Och som ni kanske förstår, så om det är så att man får möjligheter till arbete eller någon form av försörjning i andra länder i Europa, så är det kanske inte svårt att förstå varför man tar den chansen och den möjligheten. Och efterfrågan, ja, det är den stora motorn som möjliggör och fortsatt exploatering av människor. Det många kanske inte känner till, det är vilka faktiskt enorma skyldigheter vi har i Sverige att erbjuda skydd och stöd när vi identifierar personer som utsatts för exploatering. Varje nation ska ha lagstiftning som hjälper brottsoffer med deras fysiska, psykiska och sociala återhämtning. Och många länder, inklusive Sverige, har då tagit fram särskilda processer för det här. Och i Sverige så heter den manual vid misstanke om människohandel och finns då framtagen via den nationella samordningen på Jämställdhetsmyndigheten.
Och vi har då förbundit oss med konventioner och direktiv att vi ska ha åtgärder när vi identifierar personer runt om i Sverige, runt om i våra kommuner. Och om det är så att vi faktiskt inte fullföljer de här åtagandena, så är det inte så att just er kommun skulle kunna dömas för det för att ni brister i det, men Sverige kan dömas. Och när det här ställs på sin spets, ja, jag vet inte hur många av er som har hängt med i media de senaste veckorna. För bara några veckor sedan var jag och jobbade i Åsele kommun, där vi i samband med att vi skulle träffa ett antal bärplockare som hade befunnit sig i exploatering i Sverige, kom och besökte oss på Kulturhuset i Åsele. Det kom inte en, det kom inte två, det kom inte 3 personer som definierade sig som brottsutsatta, utan det kom ett 40-tal. Och då kan ni ju tänka er det vi just har gått igenom, apropå skyldigheter att erbjuda skydd och stöd till personer som utsatts för exploatering. Vilken enorm utmaning det här blev för en liten kommun på 2000 invånare som Åsele. Och det är som sagt viktigt, tänker jag, att man som kommun har sett över och förberett sig på sitt ansvar för identifierade brottsoffer. Och att man har kunskap och utbildning i kommunens alla verksamheter om de skyldigheter vi har när vi påträffar brottsoffer. Och det är också väldigt viktigt att om vi får det här skyddet och stödet att fungera kring de här personerna så att de vågar medverka i våra brottsutredningar, så innebär ju det till exempel att kommuner där man jobbar mot det här och möjliggör det för de här brottsutsatta, så blir ju det kommuner som givetvis blir impopulära för grovt organiserad brottslighet att rekrytera personer till. Och goda exempel finns där man har tagit ansvar för att vara förberedd för att man faktiskt kan påträffa brottsoffer. Till exempel har Umeå kommun tagit fram både rutiner och handlingsplaner kopplat till det här området. Och man har också upprättat medborgarlöften, till exempel om att man vill inte att Umeå kommun ska vara en kommun där det förekommer sexuell exploatering. Och då har man också upprättat löften för att det här då också ska kunna följas upp. Arbetskraftsexploatering, vad är då det? Ja, det är ett samlingsbegrepp som beskriver att en individ kan utnyttjas av en arbetsgivare och att man då drabbas av olika typer av missförhållanden på sin arbetsplats. Viktigt att veta att enstaka och mindre missförhållanden på en arbetsplats, det är inte arbetskraftsexploatering, utan bristerna ska behöva vara lite mer omfattande. Och som ni ser här i den här bilden, så är de allvarligaste fallen av arbetskraftsexploatering, då har vi brottet, till exempel människohandel och människoexploatering. Och är det då bara svartjobb och dåliga arbetsförhållanden? Eller när är det då exploatering? Ja, jag vet inte hur många av er som har följt att vi fick en ny lagstiftning 2018, människoexploateringslagstiftningen, som handlar just om det här arbetet på svensk arbetsmarknad under uppenbart orimliga villkor. Man menar då alltså att vid en objektiv helhetsbedömning av omständigheterna i det enskilda fallet på ett påfällande och negativt sätt skiljer sig från vad som kan anses acceptabelt på arbetsmarknaden. Här är det viktigt att veta att här menar man inte hur det ser ut på arbetsmarknaden i hemländerna för de här personerna, utan jämförelsevis hur det ser ut på arbetsmarknaden här i Sverige. Och jag tänkte ge bara några konkreta exempel på ärenden som har varit kopplade till olika former av exploatering. Utklippet här om utländska arbetare som utnyttjas på restauranger är från vår lokaltidning i Umeå, Västerbottens-Kuriren. De gjorde en reportageserie där man tittade på olika former av exploatering och bland annat så var de i kontakt med en handfull personer som arbetade på restauranger runt om i Umeå. Där fick man beskrivet för sig att de här personerna, de arbetade för 20 kronor i timmen. Man hade betalat ganska stora summor för sina arbetstillstånd och när man väl fick lönen utbetalad så fick man betala tillbaka den. Vi har nyss haft ett ärende nere i Södertälje kopplat till 11 personer som kom från Indien där man hade lovat då anställning här i Sverige. Väl på plats här i Sverige så hölls inte det här. Den här personen dömdes inte för människoexploatering men däremot för grovt bedrägeri.
Och vi hade också nyligen ett par som åtalades för människoexploatering, som tog hit 2 filippinska kvinnor och lät dem jobba i princip dygnet runt som hembiträde och barn för flickor, och var dessutom kameraövervaknad dygnet runt. Så det här är bara lite exempel hur exploatering på svensk arbetsmarknad kan se ut. Och då kanske ni undrar, men varför uppstår problematiken med utsattheten? Ja, under de senaste decennierna så har arbetsmarknaden förändrats i de flesta av världens länder och även för oss här i Sverige och övriga Europa inkluderat. Ökad konkurrens och omstrukturering av arbetet pressar ner priser, både nationellt och internationellt. Och man kan ju också se att det är arbete kopplat till lågkvalificerade, lågavlönade jobb som man då rekryterar den här arbetskraften till. Och det är kanske arbeten som inte andra kanske vill eller orkar utföra. Och sen har vi också givetvis haft de stora flyktingströmmarna de senaste åren, där vi har människor som är i desperat behov av arbete för att försörja sig själv och sina familjer, att få ett arbetstillstånd och en lön. Och man kan också vara väldigt skuldsatta när man kommer till Sverige. Och de här personerna riskeras ju framförallt då att utnyttjas i de branscher som vi inom arbetslivskriminalitetsuppdraget arbetar med som riskbranscher. Till exempel städ, bygg, bilrekonder, restaurang, skönhetssalonger och inte minst också den gröna näringen. Och om vi ska säga några återkommande modus för exploatering kopplat till arbete, vad är det vi ser? Ja, man har inte kontroll på sina egna lönekonton till exempel. Man får lön utbetalad kontant. Väldigt stora risker, många gånger kopplat till arbetsmiljön. Man kanske inte har skyddsutrustning som man ska, arbetskläder. Man får återbetala hela eller delar av sin lön eller bli blåsta på den. Man får betala för allt, ganska ofta helt orimliga summor för transporter, sovplatser, mat och så vidare. Papperslösa är ju de som givetvis riskerar att utnyttjas ganska hänsynslöst i det här. Vi ser också bristande boendelösningar, att man bor på boendeplatser, återkommande information om handel med arbetstillstånd, hot om repressalier om man talar med myndigheter. Och kollegor beskriver idag att det finns platser i Stockholm där man kan då som arbetsgivare, osund arbetsgivare givetvis, hämta upp den arbetskraft man behöver för dagen i busskurer. Och vi har tyvärr ett moment 22 när det gäller att få de här personerna att medverka i att berätta om den här utsattheten. För många av de här kommer ju då från länder utanför EU och man arbetar utan kanske arbets- och uppehållstillstånd. Och då därför så kan man inte kontakta myndigheter. Eller så har de arbetstillstånd som är kopplade till anställningen hos en arbetsgivare som faktiskt utnyttjar dem. Och om det är så att man tar kontakt med myndigheter, vad händer då? Jo, då bryts ju det här arbetstillståndet och då har man 3 månader på sig att hitta ett nytt jobb. Sedan ska man annars återvända hem till sitt hemland. Och det är inte särskilt lätt när man kanske inte talar svenska språket och inte känner till hur svensk arbetsmarknad fungerar, att på den tiden hitta ett nytt arbete. Så därför stannar man många gånger kvar hos arbetsgivare trots att man kanske arbetar under slavliknande förhållanden. Och även när vi kommer ut på arbetsplatsinspektioner och erbjuder stöd, skydd och hjälp så har man inte möjlighet att ta emot det för riskerna är för stora. Och sen är det också så att många av de här personerna är här med hela sina familjer. Så bryter man sin anställning så riskerar ju hela familjen att behöva återvända hem. Och man kanske då är väldigt tungt belånade också för ett arbetstillstånd eller anledningarna då kopplat till att man har behövt ta den här resan till Sverige. Och hur definieras då arbetslivskriminalitet och vad är kopplingen till exploatering? Arbetslivskriminalitet är ett begrepp som man kan beskriva så här. Kvalificerade förfaranden som strider mot bestämmelser i författningar eller avtal. De ska röra arbetslivet och det ska vara en arbetstagare som utnyttjas. Konkurrensen i och med det här ska snedvridas och oftast utförs det då i organiserad form eller systematiskt eller i allvarligt eller omfattande karaktär. Så vi har både arbetslivskriminalitetsbegreppet, arbetskraftsexploateringsbegreppet och de olika lagstiftningarna att förhålla oss till. Men just arbetslivskriminalitetsuppdraget är ju ett regeringsuppdrag som säkert många
många av er känner till, kom 2018 och sen har utvecklats och kompletterats i omgångar. Det kom också ett nytt regeringsuppdrag från februari 2022 och det var just att inrätta de här centren mot arbetslivskriminalitet, varav det här i norra regionen då är placerade i Umeå, där även jag sitter placerad. De här centren ska samlokaliseras med befintliga regionala underrättelsecenter. Och det ska också finnas en koppling mot då grovt organiserad brottslighet. Och Umeå och Göteborg var då först ut. Och vad är det man då i det här uppdraget ska arbeta mot? Ja, kontroller till exempel, brottsförebyggande arbete, informationsinsatser och samverkan. Och att motverka olika former av fusk på svenska arbetsmarknader, det krävs också många gånger fördjupade kontroller. Det är viktigt många gånger är ju få bild till exempel hur betalas arbetskraften, svart eller vitt. Medieklippet här är efter en arbetsplatsinfektion utanför Skellefteå där man stoppade ett arbete när flera myndigheter hade varit där för att det var väldigt stora brister. Och när jag pratar om de här insatserna så tänkte jag kan bryta ner det lite så att ni förstår hur det här i praktiken då går till. Den här bilden beskriver det hela ganska bra. Här är en myndighetssamverkan på väg in på en byggarbetsplats, men det kunde ha varit en restaurang eller en skönhetssalong eller en bilreklam. Många gånger så börjar det med att deltagande myndigheter som har anmält sig för att vara med och har intresse för de objekt som då har presenterats träffas på en förväg bestämd plats och sen åker man fram till arbetsplatsen, man går in och sen utför då varje myndighet sitt uppdrag. Så parallellt under en sån här gemensam myndighetskontroll så sker flera olika kontroller samtidigt. Och polisen har ju då möjlighet att kvarhålla personer som försöker avlägsna sig när vi kommer in. Och ibland jobbar vi med geografiskt väldigt stora områden, till exempel när det gäller grön näring så kan vi behöva använda drönare och helikopter eller hundar. Och det vi som regionkoordinatorer fokuserar på de här inspektionerna är ju om det finns personer som definieras då som förmodade brottsoffer. Ytterligare medieklipp efter insatser som vi har varit ute på. Min kollega var ute på det står oftast razzior när media ska beskriva de här och vi kallar det myndighetsgemensamma inspektioner. Men vid det här tillfället så var de ute på en arbetsplats, i byggarbetsplats, där man påträffade 11 personer som saknade rätt att arbeta i Sverige. Vid det här andra exemplet så besökte vi en arbetsplats och där påträffades 12 personer som saknade rätt att arbeta i Sverige. Och det är så lätt också att fastna vid att de saknar rätt att arbeta i Sverige och att man inte ställer fler frågor. Det är också därför vi som regionkoordinatorer många gånger är med. För bakom ett brott mot utlänningslagen så kan det ju finnas just de personer som vi har pratat om i början av den här föreläsningen. Personer som faktiskt är lurade, vilseledda, kanske inte har fått betalt och så vidare. Och då går man ju kanske från illegalt till att faktiskt vara ett brottsoffer. Och det är ofta sådana diskussioner som vi har ute i samband med de här inspektionerna. Vad är det för någonting som vi har påträffat? Vad är det här? Hur ser utsattheten ut hos de här personerna? Ytterst kan vi i alla fall konstatera att det ofta finns en arbetsgivare som profiterar på det här. Det är därför man också har det här moduset. Jag vill också säga något speciellt kring modus kring byggbranschen eftersom det är en av de största branscherna som vi jobbar med här i norra Sverige i och med också de stora industriomställningarna här. Byggbranschen behöver man ha med sig är den mest dödsdrabbade branschen när det gäller olika branscher. Låga löner, långa arbetsdagar, inga försäkringar, inga sjuklön. Man är lovade kontrakt men man får inga när man väl kommer hit. Eller så skjuts det upp gång på gång. Ibland händer det när vi träffar de här personerna att de tror att de har giltiga tillstånd. Men när man väl börjar kontrollera de här tillstånden så är de inte giltiga för de är lurade och vilseledda om förhållandena. Man får jobba för mycket eller för lite, det vill säga att man har faktiskt ingen garantilön så det är inte ens säkert att man får en fast lön varje månad utan man får jobba när arbetsgivaren tycker att man behöver jobba. Många är belånade för res- och arbetstillstånd, kanske in i Europa och då är det ganska svårt att bryta anställningen.
Och man bor också hos arbetsgivaren eller på arbetsplatsen och därför också en väldigt tydlig beroendeställning till dem. Det vi också ser när vi är ute, det är ju återkommande personer som bor på arbetsplatsen eller i närliggande undermåliga byggnader. Det som händer då är ju att vi vanligtvis kontaktar kanske då räddningstjänsten i kommunen eller informerar hyresvärden att det bor personer i en byggnad där man faktiskt inte ska bo. Det här kan ju också vara boenden som är extremt brandfarliga och farliga för de här personerna att bo i. Därefter avhyses ju många gånger de som bor i lokalen och det kan ju leda till att arbetstagaren blir bostadslös. Och därför tänker jag att det är viktigt också, apropå exploatering, att man samverkar med olika delar inom kommunen så att även socialtjänsten finns med om det här är personer som kanske står utan boende och också eventuellt är brottsutsatta. Polisen använder ibland också lagen mot hotell- och pensionatsrörelse för att förbjuda och inkvartera ett stort antal arbetstagare under sådana här undermåliga förhållanden. Men när vi går ut i de här myndighetsgemensamma inspektionerna så är det egentligen ingen som har ett särskilt ansvar för att kontrollera boendevillkoren. Men däremot så kan vi ju bjuda med personer från kommunen som har det uppdraget. Så det gäller ju åter här igen. Det är viktigt att man har en samverkan från oss från Arbetslivskriminalitetscentret med kommunen utifrån deras funktioner. För då kan vi komma åt det här på ett mycket bättre sätt. Och jag tänkte ge några goda exempel där man har då jobbat med det här. I Skellefteå började man ju uppmärksamma att det fanns en del otillåtna boenden runt om i kommunen. Och det man då gjorde där, det var att man började organisera sig inom kommunen och i lokal samverkan började arbeta med lokalpolis, räddningstjänst, olika delar av verksamheter från kommunen för att genomföra kontroller. Och därutav ser ni också de här mediautklippen där man också upptäckte många andra former av brott som man kunde uppmärksamma i den här samverkan. I Umeå till exempel så finns som komplement till Arbetslivskriminalitetscentret också något som vi kallar en LOS-grupp, lokal operativ samverkan. Och i den så då ingår redan då flera olika funktioner, till exempel kronofogden, bygglov, miljö- och hälsoskydd och så vidare, som ibland kan arbeta fristående, alternativt i samverkan med Arbetslivskriminalitetscentret. Men även här, viktigt att ha med sig ständigt brottsofferperspektivet när man är ute och arbetar mot det här. Jag vill också bara säga något kort om bärplockning. Detta utifrån att vi i Boden faktiskt också har flera boenden kopplat till bärplockning. Jag vet inte vad ni som politiker känner till och hängt med i den mediala debatten kring den typen av utnyttjande på svensk arbetsmarknad. Men jag tänker ändå bra att ni känner till att vi har ett stort problem kopplat till exploatering där de här personerna många gånger beskriver att de är i en väldigt svår situation när de kommer hit för att jobba med svenska arbetstillstånd här på vår arbetsmarknad. Vi har haft larm de senaste åren återkommande om extremt långa arbetsdagar. Vi pratar om mot 14 upp till 20 timmar. Fortfarande, det här är svensk arbetsmarknad, svenska arbetstillstånd. Bristande boendeförhållanden, höga kostnader för boenden, de är extremt skuldsatta när de kommer. Förra året som sagt anmälde 150 bärplockare att de exploaterades på svensk arbetsmarknad. I år uppmärksammade vi det här 40-talet som sökte hjälp, stöd och skydd av Åsele kommun. Nästa år, om vi inte förändrar det här systemet, så riskerar vilken kommun som helst i norra Sverige att stå med ett stort antal personer utsatta för brott. Så jag tänker att har ni inte kunskap eller engagerat sig i frågan kopplat till den här typen av arbetskraftsexploatering, läs gärna på och sätt er in, för det här berör verkligen oss i norra Sverige. Samverkan och förebygga. Vi behöver samverka och hjälpas åt för att motverka arbetslivskriminalitet och exploatering på svensk arbetsmarknad. Alla myndigheter och kommuner måste hjälpas åt. Och man behöver lära av goda exempel, som till exempel från Skellefteå och Umeå, hur man kan jobba, inte minst brottsförebyggande. Var noga med upphandlingar med mer som kommuner, trots att det kan vara bråttom många gånger. Se också till att ha interna kontroller inom kommunen, för även kommunerna ska göra det. Till exempel kontrollera och ha rutiner att personer har rätt att arbeta och så vidare, även när man anställer i kommunala verksamheter. Och ha de här handlingsplanerna,
ha utbildning till personal och se till att det finns en beredskap. Och har man det och de här sakerna på plats så behöver man ju inte heller riskera att man inte följer det här som vi började föreläsningen om. Att vi inte fullföljer de konventioner och direktiv som vi i Sverige har förbundit oss till när det gäller till exempel personer som utnyttjas på svensk arbetsmarknad. Och det är ju viktigt också, nu får ni en massa utbildning och kunskap idag, men det här är ju också någonting som återkommande behöver finnas ute i förvaltningen, tänker jag. Det byts personal hela tiden. Och en framtidsvision som jag har kopplat till det här, det är ju som sagt att det finns en grundläggande kunskap och att man också, när man är ute och jobbar mot det här, kanske från kommunens verksamhet, också har rutiner på vad man gör när man uppmärksammar personer i utsatt situation. Att socialtjänsten har koll på sin delegation och sitt ansvar när det gäller de här frågorna, och det behöver de många gånger få från politiken. Den nationella stöd- och skyddsprocessen slår på direkt när ni identifierar personer här i Boden som är misstänkt utsatta för exploatering. Och det i sin tur, tänker jag, gör att ni blir en väldigt oattraktiv kommun för grovt organiserad brottslighet att skicka utsatta personer till. Nu tänkte jag sista stunden att vi skulle byta och prata om en annan form av exploatering, det vill säga exploatering för sexuella ändamål. Och jag vet inte vad ni känner till om det här, så jag tänker att jag ger en liten kort bakgrundsbild till att börja med. I Sverige finns det 2 större arenor där sexuella tjänster mot betalning öppet förmedlas. Stockholm, Malmö och Göteborg finns det fortfarande öppen gatuprostitution. Men den största arenan är idag internet. Sen kan ju givetvis prostitution ske via andra vägar. Personliga kontakter i missbruksmiljö, i ungas miljö inte minst. Tips via kompisar, inte alls ovanligt. Men det här är desto svårare att kartlägga än det vi kallar den öppna prostitutionen på internet. Det är ganska svårt att ge ett tydligt svar på vilka som befinner sig i utsatta prostitution i Sverige och här även i norra Sverige. Men vi kan konstatera att majoriteten är kvinnor och flickor. Även män och icke-binära personer utnyttjas i prostitution. Och man kan också säga, och det är min erfarenhet som har jobbat uppsökande i ganska många år nu, att väldigt många har tidigare erfarenheter av sexuella övergrepp eller andra former av försummelse, bristande omsorg, våld och så vidare med sig i bakgrundsfaktorerna. Det är vanligt förekommande med psykisk ohälsa, missbruk eller beroende, men även intellektuella funktionsnedsättningar. Och att leva i hemlöshet eller i migration innebär också ökade risker. Hur ser då nuläget ut? Ja, vi börjar med utländska kvinnor som befinner sig i norra Sverige och bland annat reser in i Boden med jämna mellanrum. Det reser in kvinnor i stort sett varje vecka i regionen. Det är dock en minskning från tidigare år. Och varför kommer det då färre kvinnor än tidigare år? Ja, vi vet inte. Men dels så har vi en ny lagstiftning i Sverige som ni kanske känner till. Numera så är det fängelse i straffskalan för brottet köp av sexuell tjänst. Några län i regionen har jobbat med uppsökande arbete, bland annat här i Norrbotten, och har varit väldigt aktiva. Och apropå bli oattraktiv, när vi är där och stör och jobbar mot saker så blir vi oattraktiva. Vi tror också att vi påverkas av att man har stött ut några större nätverk nere i södra Sverige. Men också att media har varit ganska duktiga att skriva om det här och också skriva om det på ett bra sätt. Det vill säga att män är rädda för att bli gripna. Sen kan det också vara andra faktorer. Men vi kan ju inte luta oss tillbaka med att färre kvinnor, utländska kvinnor från norra Europas och världens fattigaste länder reser in i norra Sverige. Det vi antagligen har gjort är att vi har tryckt hela efterfrågan mot de lokalt utsatta kvinnorna och barnen i våra städer och byar. Ni som inte vet så mycket om de utländska kvinnorna som jag pratar om kan jag bara snabbt säga att de kvinnorna reser ju från stad till stad. Man är kanske på plats 1 till 2 till 3 nätter, sen reser man vidare och man är för några av världen och Europas fattigaste länder. Man annonseras ut och säljs på öppna sidor på internet som vilken marknadsplats som Tradera eller Blocket som helst. Och tidigare år så de enda som har besökt de här kvinnorna på sina hotellrum och vandrarhem här i norra Sverige var män i våra kommuner. Men sen några år tillbaka
så har bland annat här i Norrbotten kvinnojouren fått ett uppdrag att jobba uppsökande. Och jag skulle säga i nästan 9 av 10 fall så får de till ett uppsökande samtal och erbjudande om stöd och hjälp till de här kvinnorna. Så det tänker jag är väldigt positivt. Men de jag vill prata om lite mer, apropå tryckt efterfrågan, det är de lokala personerna som befinner sig utsatta i prostitution och annan form av kommersiell sexuell exploatering. De bor här i länet, de finns här i Bodens kommun. De är ofta svenskar. De kan annonsera på de här öppna sportsidorna eller finnas på sugardating-sidorna. Jag har träffat många av de här personerna genom åren, de här lokala personerna som befinner sig i prostitution. Många gånger så är de extremt våldsutsatta. De har träffat väldigt många män under väldigt lång tid, många gånger, apropå våld och våld i nära relationer. Vi hade ett man som dömdes för något år sedan här för 9 fall av köp av sexuell tjänst mot samma unga tjej. Här är det också så att här kan minderåriga förekomma, det vill säga grova sexualbrott mot barn. Och de finns som sagt i socialtjänstens alla verksamheter inom regionen, men vi brister väldigt många gånger i att identifiera dem. Sedan har vi också omfattande sexuell exploatering på andra former av sociala medier, där barn och ungdomar framförallt kanske riskerar att befinna sig. Instagram, Kik, OnlyFans, spelsidor. Efterfrågan finns där personer finns som försöker få komma i kontakt med. Men det här är som sagt ganska svårt att kartlägga när det gäller de typerna av plattformarna. En kvinna i regionen sa till mig vid ett uppsök, och det här tror jag är otroligt viktigt, som många kanske inte förstår. Det är den enorma efterfrågan som de här lokala personerna i kommunerna har. Först var jag ganska nervös och allt var spännande. Jag fick som en klick av det. Du får oändligt med svar direkt. Jag var helt överraskad. Det var hur många som helst. På bara några veckor var det flera hundra. En del verkar vilja skriva och snuskas, men många vill ses. Så en lokal person som har en annons på en öppen eskortsida eller på en sugardating-sida kan ha hundratals män varje månad från våra kommuner som hör av sig. Och det här har väldigt många svårt att förstå. Jag hade svårt att förstå det här när jag började jobba här. Men det här är trycket som de här personerna har emot sig. Sugardating, jag tror att de flesta av er känner till, men det som är oroande med det är att det är vår absolut snabbaste växande arena för unga personers prostitutionsdebut. Och jag klippte bara ut från en av de större sidorna hur det såg ut. Jag tror att det här var i Västerbotten, men det ser ganska liknande ut i Norrbotten. Och på en sida då, på en av de större sidorna, nu var väl det här kanske ett halvår sedan eller någonting, jag klippte ut det, så hade 280 personer gått in och registrerat en profil på den här sidan. Och tänker jag då riskerar att bli kontaktad och kanske dras in i någonting som man egentligen inte alls hade tänkt sig. För det är skillnaden med sugardating-sidorna. De som registrerar sig där har inte nödvändigtvis tänkt att de ska ha sin första prostitutionsdebut. Utan man kan ha tänkt att man ska gå ut och äta den här middagen, få den här handväskan och åka på den här resan. Men det vi har sett när vi har jobbat mot de här sidorna, bland annat här i Norrbotten som vi gjorde för något halvår sedan, det är ganska rakt på sak och det rör prostitution, det som sker på de här sidorna. Och när man klipper ner det till åldern 18 till 22, ett 50-tal personer i Västerbotten. Här har vi också personer då som kan vara under 18 år. Vi behöver inget mobilt bank-id för att gå in och registrera dig på de här sidorna. Och som sagt, man jobbar arbetande med uppsök i myndighetssamverkan mot det här. Och varför är det viktigt att göra? Varför kan det vara viktigt för er att känna till? Ja, det är ju ofta så att ska ett arbete utföras så behövs det en politisk drivkraft bakom det. Och därför är det viktigt att veta varför är det viktigt att driva på att ett sånt här arbete utförs. Jo, för när vi jobbar mot det här, oavsett om det är lokalt utsatta personer eller utländska kvinnor, så får vi veta vilka de är och varför de befinner sig i den här situationen. Och vi kan också uppmärksamma minderåriga och särskilt utsatta grupper som inte alls söker hjälp. Det innebär också att vi lagför och sänder signaler till de som arbetar med grovt organiserad brottslighet att regionen inte är säker. Och polisen kan inte minst uppmuntra till att ta kontakt med dem om de blir hotade, stalkade, våldsutsatta. Och jag har ett utklipp här bland annat då när polis ingrep i ett hotellrum i Umeå. En
man åtalades för sexköp. Efter ett uppsökande samtal så träffade den här kvinnan på en man som hon upplevde var hotfull och inte höll sig till det de hade övertalat eller de hade kommit överens om. Så hon ringer till polis som kan komma och gripa honom på plats. Så det här är också ett arbete som kan innebära att personer som aldrig annars skulle ta kontakt med myndigheter faktiskt vågar göra det för att man har fått det här uppsökande samtalet. Så vad är då viktigt om man ska koppla det här till samhällsomvandlingen? Ja, jag tycker att det är viktigt att ni följer och säkerställer att utvecklingen kring inresta och utsatta kvinnor verkligen följs, att den inte ökar kommande år. Och vid en ökad efterfrågan, att det börjar resa in fler personer, agera snabbt och kraftfullt genom myndighetssamverkan. Se till, apropå att nu vi pratar om vars vi har egentligen tryckt hela, kanske den större delen av efterfrågan. Det är de lokala personerna som befinner sig här i era kommuner. Det kanske är någon av gymnasieeleverna på skolan där ni befinner er idag. Vi vet inte. Men om vi har tydliga ingångar till de här målgrupperna så kan vi ju faktiskt kanske fånga upp några av de här. De här personerna får i många andra kommuner, till exempel Östersund, Umeå, Skellefteå, Sundsvall, stöd och hjälp inom deras mottagningar för våldsutsatta kvinnor som en del i att motverka mäns våld mot kvinnor. Men sen så tänker jag också att om det flyttar in väldigt många människor från kanske flera olika länder utanför Sverige, från Europa eller från andra länder, då behöver vi också ha information lättillgänglig om vår svenska sexköpslagstiftning. Och varför då? Jo, det är ju faktiskt så. Vi är faktiskt lite originella. Vi var först ut 1999 med den svenska och nordiska modellen kopplat till sexköpslagstiftningen. Och i Sverige idag så tror jag att de flesta tycker att köpet av sexuell tjänst, det är ett övergrepp. Det är inte en rättighet att köpa sig tillgång till en annan persons kropp. I Tyskland, eller i Mellaneuropa, eller för den delen många av länder utanför Europa, så är köpet av sexuella handlingar legaliserat. Och då har man också bordeller med all-inclusive-koncept, drive-in-sex. Och det ser ut som på de här bilderna. 1 av 4 män köper någon gång i sitt liv sexuella tjänster i Tyskland. Så lagstiftningen i Sverige skiljer sig mot stora delar av världen och Europa, så det här behöver vi ha med oss. För oss, om vi skulle vara ute och åka bil och såg den här skylten i Mellaneuropa, så tror jag att de flesta av oss skulle börja fundera, vars hamnar man om man följer den här skylten? Man kommer inte till turistinformationen som man kanske skulle kunna tro som kanske ibland lite naiv svensk. Utan man kommer till det här. Schweiziska sexboxar. Så här ser det ut i Mellaneuropa där sexköp inte är kriminaliserat. Därför tänker jag att vi behöver också informera personer som kommer till våra städer och till vårt land om vår svenska sexköpslagstiftning. Det är jätteviktigt. Jag har jobbat både när det har varit VM i Åre, VM-rallyt i Umeå och så vidare. Och vi ser att det är ett arbete som faktiskt behövs utföras. Och även här tänker jag att det hjälper inte att vi blundar, utan vi behöver se och förstå att vi är originella till viss del i Sverige med vår lagstiftning. Men vi behöver också informera om att vi har den lagstiftning vi har och varför vi har den. Jag tänkte att jag skulle lämna över till lite frågor. Vi har gjort en väldigt snabb resa. Jag brukar vanligtvis när jag utbildar om prostitution och människohandel ha en 3 timmars föreläsning. Och nu har vi paketerat ihop det här till lite mindre än en timme. Men jag hoppas ändå att ni har fått med er en liten inblick i dels hur den här utsattheten ser ut, varför den uppstår, men också vilken roll ni som politiker kan ha för att motverka att den här typen av
stora samhällsomvandlingarna som ska ske här. Tack så mycket Eva för en mycket intressant föreläsning. Mycket angeläget och svårt ämne. Finns det någon fråga till Eva? Det verkar inte så. Men du ska ha ett stort tack och jag tycker du kan få en varm applåd i alla fall. Tack så mycket Eva och lycka till med tack för ditt besök. Då gör vi så att klockan är nu 10:57. Vi samlas både där klockan 11:00. Ni får kvart på er. Det finns ett elfik här uppe och ni går ut till höger som har laddat med fika. Va? Ja, då vet jag det. Så 11:15 sägs det här. Tack. Vi är snabbt.
Redo att ta förhandling. Så jag. Då måste vi ta ett litet upprop här om vi har kommit till plats för att kolla om vi har nytillkomna här och vi kan se på dagordningen. En översikt. Men ska vi köra ett upprop igen eller ska vi be de som har kommit säga? De får räcka upp en hand. Kan de nytillkomna räcka upp en hand så vi får se vilka ni är? Det är lättare än att vi drar redan. Då ska vi se på övre raden högst upp där. Namn. Sigvard Edman. Han kom 9.24. Du kom 9.24. Tack för det. Har vi någon fler? Verkar inte så. Och kommunsekreteraren. Vänta, jag måste bara kolla förresten. Vänta. Ja, han var ersättare. Jag stoppar in honom. Tack. Ja, du var ersättare. Då över till dagens dagordning. Och då har vi punkten 2 på dagordningen. Revisorerna är informerade och då hälsar vi välkommen Åke Karlsson, ordförande i kommunrevisionen. Varsågod då. Tack. Ordförande, presidium, ledaren. Ja, men den sitter ju en här. Ska jag ha en sån? Ja, nej men tackar. Ordförande, presidium, ledamöter och åhörare. Vi kommer här att redovisa en granskning på delårsrapporten. Vi kommer att granska systematiskt kvalitetsarbete och det kommer Micke Sundberg att föredra och avsluta med den förnyade granskningen av bisyssla. När det gäller delårsrapporten så har vi ju lyckats hamna på ett nollresultat, men det har gjorts genom att man har använt en del av RUR, det vill säga hälften, och man har också använt en fond. Det pratas mycket i massmedia om Boden och Bodens satsningar och hur medborgarna kommer att öka sina skulder. Det är väl bra att man pratar om Boden kanske, men kanske inte på det viset. Och även om vi nu lyckas klara det här på ett bra sätt så skulle jag ändå vilja säga att vi kanske måste ändra vår attityd när det gäller våra budgetar. Det är alltså inget fel att inför varje budgetår inte ha förbrukat hela sin budget. För varenda krona vi kan spara så sänker vi behovet av våra lån. Det här ska naturligtvis balanseras mot verksamheten och verksamhetsmålen. Jag har också anledning att informera lite grann om vad som händer. Ryktet har väl kanske gått att vi har tvingats säga upp avtalet med KPMG och göra en ny upphandling. Det här har gått väldigt bra med hjälp av upphandlingsenheten och vi räknar med att kunna tilldela, anbudspresentationen görs 45-46 och tilldelning ska ske vecka 46. Så med det lämnar jag ordet till dig, Micke. Varsågod. Ja. Ja, vad gott. Skulle inte ta alltid först. Jaha, det är korten där. Jag inte riktigt med kronologisk utan Mikael Sundberg och eller var och vi vet att som revisor i kommunen. Vad är det uppdragsgivare som gärna revisorerna? Men det här svaret är reflekterat lite grann. För att nu står jag så att säga tittar mot en högt beslutande församling i kommunen. Och det var en del andra saker som var så tittar man på det. Så att det finns en bättre att det tycker jag var trevligt att stå här. Utifrån jag
jag ska prata om ska idag, tänkte jag säga. Och utifrån den här förmiddagen eller morgonen så tycker jag det passar bra. För att vi pratar mycket samhällsomvandling, vi pratar samhällsutveckling och vi pratar befolkningsutveckling, vi pratar kompetensförsörjning. Så ska jag då prata lite grann kring våran granskning vi har gjort om SKA. Och SKA betyder då alltså det systematiska kvalitetsarbetet. Då handlar det speciellt om AUN i det här fallet som vi har. Och det har pratats på morgonen rätt mycket om trygghet. Det har pratats om gängkriminalitet. Det har pratats om drogmissbruk, utanförskap, psykisk ohälsa och allt det här. Och alla de här punkterna har ingått så att säga lite grann i vår granskning där vi har grubblat på hur det ser ut i våra skolor idag när det gäller oss. Och hur viktigt det är, för att det är där vår kompetensförsörjning börjar någonstans. Det är ju skolan. Jag vet att vi måste ha in folk som flyttar in i kommunen och det bygger på mycket, men skolan är som grunden till det hela. Och jag kände någonstans när jag lyssnade på de här som visade på de bilder här om må bra. Det stod det, hade kunnat stå, hon hade livskvalitet, hade hon en lång lista. Hon hade kunnat ha en bra skola. Ja, jag och vi känner att det är oerhört viktigt med en bra skola. En skola så där elever har rätt att få verka i en miljö med arbetsro, fri från kränkande behandling. En skola där elever i behov av särskilt stöd ska få det stöd de behöver för att utvecklas och inte hamna utanförskap. Och det har pratats också väldigt mycket om hur viktigt det är att vi, och det här kan du naturligtvis, jag säger i alla fall, just det här att börja i god tid. Redan i början, vad heter det, 6 års, eller heter ska man börja ta hand om barnen och se de barn som behöver trygghet, som behöver stöd och så vidare. Men att jag ska gå in på granskningen utifrån de där förorden som jag bara hittade på så spontant. Vad vi har gjort med den här granskningen är att vi har tittat på, eller vi har ju använt KPMG, det är ju väldigt. Jag betalar 100 000 kronor för den granskningen till KPMG för att de ska ta fram fakta och titta på de här sakerna. Och vad de har gjort då tillsammans med oss, det är att de har tittat på styrdokument, papper, men de har också intervjuat. Och vi har varit med i intervjuerna, många av oss revisorer, och så som är intervjuade är ju då nämndens ordförande och vice ordförande. Johan och Katrin heter hon. Katrin. Rektorer har intervjuats, lärare, skolchef och kvalitetsutvecklare. De har ju med i granskningen och intervjuats. Och då ska vi då gå över på själva granskningen och prata lite om den. Ni har ju fått en nyra utskick så att ni kan ju läsa papperna innantill, så jag tänker inte stå och läsa upp dem här. Men vad vi säger i vårt utlåtande det är att vår sammanfattande bedömning är att i huvudsak har man en ändamålsenlig verksamhet när det gäller det här. Och det grundar vi då på att man har årsdjur. Ja, man har gjort årsdjur som man jobbar med. Man har planer, man har mallar, man har avstämningspunkter som man stämmer av de här sakerna. Allt det här är ju bra. Men sen kommer jag då till lite grann till de utvecklingspunkterna som vi har sett i granskningen här. Och det är alltså att man har, när det gäller frånvarohanteringen så har man ju tydliga, man följer upp frånvaron och vet alltså. Men måluppfyllelsen av kunskapsmålen och låg- och mellanstadiet är ett förbättringsåtgärd. Man har inte följt ut där. Dialogen mellan rektorer och lärare fungerar bra enligt de intervjuade, men dialogen mellan rektorer och nämnden är ett utvecklingsområde.
som vi pratade i nämnden tyckte väl att det var lite otydligt hur man skulle ha med de här dialogerna. Och direktorerna tyckte att man använde det här skalet att vart lite perifert i deras verksamhet. Så det finns som en utvecklingsområde. Tryggheten som är så viktigt. Jag har fått mycket om trygghet där uppe idag från olika föreläsare, just att det ska vara tryggt. Men även i skolan ska det vara tryggt. Och då man jämför alltså trygghetsvaror med tidigare, men det saknas en analys och eventuella åtgärder kring det här. Man ser alltså att det är viktigt. Man jämför och man ser, men man hittar inte tydliga åtgärder och sen följer upp dem. Studiero. Då har man gjort enkäter med eleverna när det gäller studiero. Och man tittar på svaren och eleverna svarar, men man kan inte se några tydliga analyser av svaren. Vad man gör med dem och hur man följer upp dem. Frånvaro. Samma där. Tycker vi att man konstaterar att det finns frånvaro, men man hittar inga åtgärdspunkter när det gäller just frånvaro. Särskilt stöd. Jag ska vara ärlig och uppriktig här att jag hade nog förväntat mig mer. Jag sen till gruppen som revisor att vi skulle få tydligare besked när det gäller hur bra Bodens kommun är på att ge det här särskilda stödet. För det är det som är grunden till barn som är ungdomar, elever som är utåtriktade och kanske inte hänger med i skolan. Och det vet hur det blir. Hänger man inte med från början så ramlar man efter och då behövs det ett särskilt stöd i allra högsta grad. Jag ska inte bli så långrandig. Jag ska bara sammanfattningsvis läsa igenom då vår sammanfattning. Och det saknas dokumenterad analys i nämndens kvalitetsrapport. Man följer inte upp verksamheten på ett fullgott sätt. Ingen samlad redovisning, analys eller åtgärdsprogram för särskilt stöd för den nämnden. Kommunikation mellan rektorer och nämnd brister. Digital verksamhetsstöd kan inte användas på det sätt som efterfrågas. Det var ganska tydligt med att det digitala stödet som finns i verksamheten inte var bra. Det vet jag att man håller på att jobba med. Så att det vet man om själv, så det är inget nytt. Och vi bedömer att nämndens fokus på insatsernas effekt på måluppfyllelse kan utvecklas. Och då kan man väl gott säga det att det finns brister i kopplingen mellan orsak, insats och effekt. Att det är ett förbättringsområde. Men som sagt var, jag sa i nämnden att i huvudsak så tycker vi att det fungerar bra. Men det där huvudsak kan ju ibland göra att man tror att man är jättebra. Men det finns utvecklingsområden. Tack. Jag tror du glömde en anmärkning och det var att man såg från revisorerna en bristande återkoppling till nämnden. Okej. Tack. Då går jag över på uppföljande granskning av bisyssla. Och då är det faktiskt så att Boden Business Park sticker ut genom att de är de enda som har klarat av den här uppgiften på ett fullkomligt sätt. Vi gjorde den här granskningen i fjol och då visade det sig att i stort sett alla övriga hade problem. Några hade inte ens en dokumentation på vilka som fick bisysslor. Andra hade bara dokumentation på de som inte fick bisysslor. Beviljade visserligen. Och nu har det blivit bättre. Man har planer för det här, men fortfarande så är det då de som inte noterar och bokför beviljade bisysslor. Och då ska jag läsa upp då den sammanfattande bedömning som är gjord. Mot bakgrund av vår granskning rekommenderar vi att kommunstyrelsen, samhällsbyggnadsnämnd samt Bodens Energi
säkerställer fungerande rutiner för att fånga upp eventuella bisysslor genom att genomföra kontroller. Ser över möjligheten att skapa en samlad bild över godkända och nekade bisysslor för att minimera risken för förtroendeskadliga inköp och upphandlingar. Ja, man kan då fundera lite grann, varför har det blivit så här? Ja, ibland så får jag en känsla av att det är att kränka den personliga integriteten att börja prata om bisysslor. Men det här är ju faktiskt en väldigt allvarlig sak när man har en anställning. Och det måste hanteras på ett bra sätt. Ja, med det tackar jag för oss. Tack. Tack så mycket för det. Då tackar vi revisorerna för detta. Och går över till punkten 3 på dagordningen som är frågor. Några sådana finns inte anmälda. Så då går vi över till punkten 4 som handlar om delgivningar. Och ni som sitter på Ciceron ser ju att det är punkt 3, 4 och 5 där. Här finns de bara som en punkt och jag tänkte att vi behandlar dem då samtidigt. Så jag frågar fullmäktige, de här är ju utsända, kan vi också anse dem föredragna? Svar ja. Då är det punkten 5 på dagordningen och det är ett svar på en interpellation från Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, om suicidprevention. Interpellanten får gärna komma fram och föredra den om du så önskar. Den är grön. Tack ordförande. Jag ställer följande interpellation till socialnämndens ordförande Beatrice Öhman. Bodens kommun, Region Norrbotten och Sveriges riksdag och regering måste arbeta ännu hårdare kring arbetet mot psykisk ohälsa. Varje förlorat liv är en tragedi. I en undersökning gjord av Folkhälsomyndigheten 2022 svarade 11% av kvinnorna och 5% av männen att de lider av svåra besvär. Då vet vi också att icke-binära personer och transpersoner lider i än värre utsträckning. Vi har fått information om att arbetet med en suicidpreventionsplan pågår. Därför undrar vi 1. Hur fortskrider arbetet med suicidpreventionsplanen? 2. När kan vi förvänta oss ett antagande av en sådan plan kan tas av fullmäktige? 3. Hur arbetar socialförvaltningen i övrigt kring arbetet mot psykisk ohälsa? Conny Sundqvist, gruppledare Vänsterpartiet. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Då går ordet till Beatrice Öhman, Socialdemokraterna, som svarar på den här interpellationen. Varsågod Beatrice. Tack ordförande, kommunfullmäktige, ledamöter, press, åhörare, webbtittare, inga åhörare, precis, och Conny Sundqvist i synnerhet. Och tack så mycket som jag skrev i mitt svar som redan lades ut till er i torsdags för det jag tycker är en mycket bra interpellation som har gett oss möjlighet att lyfta detta allvarliga ämne på vårt kommunfullmäktige samt att informera om hur arbetet fortskrider hos oss i kommunen. I samband med tjänstens svar har jag därför även tagit tillfället att sammanfatta den nationella och regionala bakgrunden i slutet av svaret. Men svaret fokuserar först på de 3 konkreta frågorna i interpellationen som är ställd. Och det bör nämnas i det sammanhanget att den tidigare planen inte hade förts vidare till KF utan behandlats på verksamhetsnivå samt presenterats i Rådet för trygghet och folkhälsa. Men mot bakgrund av den nationella strategin och det regionala samarbetet anser jag att planen är av övergripande relevans och ska därför lyftas till kommunfullmäktige, och jag förstår att även Rådet för trygghet och folkhälsa delar den uppfattningen. Frågorna: hur fortskrider arbetet med suicidpreventionsplanen? Den kommunövergripande handlingsplanen för psykisk hälsa och suicidprevention har utökats avseende suicidpreventiva delen i den reviderade handlingsplanen.
Den reviderade planen utgår från den tidigare som då lyftes som sagt i Rådet för trygghet och hälsa. Kvalitetsledare, boende och stöd som är tillika projektledare för psykisk hälsa och enhetschef för demokrati, kommunikation och säkerhet på kommunledningsförvaltningen. Det var ju Ann Sundberg som talade tidigare. Lyfte den reviderade handlingsplanen i trygghets- och folkhälsorådet i juni 23, så alldeles nyligen. I det stora, enligt information, anses handlingsplanen som klar och deltagande i rådet anser att planen är viktig och bör tas vidare för beslut i kommunfullmäktige. 2. När kan vi förvänta oss ett antagande av en sådan plan? Det är ju då alltså enligt aktuell information på kommunfullmäktige i december och jag har också kollat med Ann Sundberg att de ligger i fas. Hur arbetar socialförvaltningen i övrigt kring arbetet mot psykisk ohälsa? Och svaret gäller ju då inte bara för oss. Socialförvaltningen har en egen handlingsplan för psykisk hälsa och suicidprevention som går i linje med den kommunövergripande. Projektledaren från socialförvaltningen för psykisk hälsa deltar i alla forum för psykisk hälsa och suicidprevention. Det är workshops och olika arbetsgrupper, både lokala, regionala och nationella flertalet gånger per år. Projektledare och en av boende och stödsenhetschefer som även är psykiatri-sjuksköterska är certifierade instruktörer i Mental Health First Aid, förkortningen är MHFA, som är första hjälpen till psykisk hälsa. Detta innebär att man kan ta sig an grupper av 20 deltagare per tillfälle och gå igenom alla vanligt förekommande psykiska diagnoser och hur man kan ge stöd till någon som mår psykiskt dåligt. Detta är ett viktigt led i vårt arbete, säger tjänsten med psykisk hälsa och suicidprevention. Socialförvaltningen har även ett antal frivilliga som kan tänka sig att utbilda sig till MHFA-instruktörer för att vi ska vara fler som kan utbilda inom kommunen. Styrgruppen för psykisk hälsa har tagit ett beslut att prioritera utbildning till MHFA-instruktörer och använda de suicidpreventiva medlen för ändamålet. Projektledaren deltar i olika föreläsningar och annat som bidrar till omvärldsbevakningen av området som hör till uppdrag psykisk hälsa. I oktober sker den suicidpreventiva konferensen i Östersund där projektledaren via Norrbottens kommuner är inbjuden att delta som åhörare. Vi har haft flertalet utbildningar som främjar vårt arbete med psykisk hälsa, bland annat MHFA, MI som är motiverande samtal, lågaffektivt bemötande, intellektuell funktionsnedsättning, missbruk, trauma och samsjuklighet. Inom IFO har man via medlen till psykisk hälsa även haft möjligheten att anställa fler kuratorer till ungdomsmottagningen. Vi har även avsatt medel för ytterligare fysioterapeut för att främja aktiviteter som i sin tur påverkar den psykiska hälsan. Så det är de sammanfattande svaren till dina tre konkreta frågor. Jag la också till som sagt alltså en sammanfattning när det gäller den nationella och den regionala nivån. Precis som Conny nämnde är det ett prioriterat arbete och också på basis av det som har kommit fram i landet, bland annat i årets rapport eller de årliga rapporterna från SKR som heter Psykiatrin i siffror och det är ingen glad läsning. De som har fått hela svaret, det är en lång text, har ju möjlighet att läsa. På grund av detta har man nämligen skapat en 10-årig strategi som är för psykisk hälsa och för suicidprevention, där vi alla också har fått regionala uppdrag och där är vi ju väl pålästa i länets socialnämndspresidia via Norrbottens kommuner och inte minst socialberedningen där jag är ordförande i Norrbottens kommuner. I Norrbotten ligger andelen självmord fortfarande högre än i landet. Och därför jobbar man väldigt hårt på det också i samarbete med alla 14 kommunerna. Från hösten 2021 och fortsatt under 2022 har satsningar i länet genomförts för att stärka det långsiktiga suicidpreventiva arbetet, bland annat genom framtagande av den länsgemensamma handlingsplanen för suicidprevention.
Och för 23 planeras ett stöd för framtagande av lokala handlingsplaner i länet. Och det är precis mot den bakgrunden interpellationen ställdes, utgår jag ifrån. De prioriterade områdena är utveckling av främjande och förebyggande insatser oaktat ålder, suicidprevention som inkluderar barn, vuxna och äldre, samsjuklighet som inkluderar barn, vuxna och äldre, barn och ungas hälsa som också inkluderar unga vuxna, brukardelaktighet. För huvudmännen finns det även områdena samordning, samverkan och samarbete samt kunskapsstyrning. Så det är ett väldigt strukturerat samarbete som pågår mellan våra 14 kommuner. Kommunerna har bestämt olika ordningsföljder. Det finns de kommuner som tog beslutet i kommunfullmäktige och sen gavs uppdraget till nämnderna. Här har vi varit tvärtom så att vi har våra egna handlingsplaner som vi har gjort, men att de följer den övergripande handlingsplanen så att den samlade bilden kommer att presenteras till kommunfullmäktige i december 2023. Det var hela mitt svar. Mm. Tack så mycket för det. Då kom nu Sundqvist begärt ordet. Nej, jag vill bara komma ner och tacka för ett utförligt och informativt svar. Så det var väldigt givande att läsa och höra. Tack så mycket. Fortsättning. Tack så mycket för det, Conny. Tack. Då var det en interpellationsdebatt avklarad. Då är vi på punkten 6 på dagordningen. Det handlar om ansvarsfrihet för regionala kollektivtrafikmyndigheten i Norrbotten 2022. Och här är då revisionernas bedömning att man föreslår att fullmäktige då beviljar ansvarsfrihet för direktionen samt de enskilda ledamöterna i densamma. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Jaha, ursäkta. Här har Lena Kolker begärt ordet, Socialdemokraterna. Varsågod Lena. Ja, jag förstår. Jag tänkte anmäla Järn att jag var ersättare under den perioden. Okej. Lena Kolker anmäler Järn. Då tillbaka till beslutet. Kan vi också bevilja då ansvarsfrihet för direktionen samt för det enskilda ledamöter? Jag måste få säga vem som ersätter henne. Du ska säga vem som ersätter henne. Ja, gör det då. Då kör vi... Under den beslutspunkten. Ja, bara den. Det är Lennart Synnergren. Det är Lennart Synnergren som går in under den punkten enbart. Så ska då fullmäktige bevilja ansvarsfrihet för direktionen samt de enskilda ledamöterna i densamma? Kan det också bli fullmäktiges beslut? Bara ja. Nu innan vi går in på punkten strategisk plan och budget 2024 så tycker jag vi gör så här. Vi ajournerar förhandlingarna till klockan 13.00 eftersom vi inte kan gå in mitt i debatten och avbryta. Så klockan är nu 11.44 och att vi återsamlas här klockan 13.00. Kan vi göra så? Ja. Ja.
Klockan är 13.00. Är vi då redo att ta förhandlingarna? Ja. Då gör vi så här att vi börjar med ett upprop eftersom vi har sett att vi har haft en ny tillkommen här och någon som kanske har funnit. Varsågod. Ja. Kan någon hålla i den så kan jag anteckna samtidigt. Claes Nordmark. Ja. Beatrice Öhman. Ja. Alltså jag räknar upp dem som var här innan och sen får ni säga till om det är någon som inte blir uppropad. Tobias Sundberg. Ja. Bernt Rugge. Johan Lund. Ja. Sara Legissa. Patrik Gustafsson. Ja. Anders Pettersson. Ja. Anna Selin. Astrid Sundström Lindström. Margit Hanneverander. Lars-Åke Wikström. Ja. Conny Sundqvist. Ja. Håkan Jansson. Ja. Lena Goldkull. Ja. Glenn Blom. Ja. Peter Kristoffersson Lomacka. Ja. Katrin Isaksson. Ja. Emma Snellman. Ja. Rigmor Åström. Ja. Susanne Törnäs. Ja. Susanne Ström. Ja. Kenneth Backgård. Ja. Matilda Lundström. Ja. Eivy Blomdahl. Inge Westman Arvesen. Jolina Gustafsson. Ja. Johan Selin. Ja. Leif Nordström. Ja. Lena Pansare. Ja. Håkan Berg. Ja. Maria von Schantz. Ja. Anna Örling. Maria Wikström Nordmark. Ja. Jim Öhman. Ja.
Och Mikael Engström har gått, vet jag. Så att vi gör ett kryss på honom. Lena Nilsson. Ja. Helge Stålnacke. Ja. Egon Palo. Ja. Hans Grönberg. Ja. Rasmus Joneland. Ja. Berit Ekevén. Ja. Tobias Nilsson. Ja. Lis-Marie Nilsson. Leif Pettersson. Ja. Paul Holmgren. Ja. Susanne Holmgren. Ja. Lennart Synnegren. Ja. Katarina Palm. Ja. Torbjörn Larsson. Ja. Maria Prellwitz. Ja. Harry Hannu. Ja. Maria Hedmark. Ja. Lars Nilsson. Ja. Göran Ahlman. Ja. Bo Björklund. Ja. Inger Eriksson. Ja. Sigvard Hedman. Ja. Gunnar Hallin. Ja. Och sen gick ju Mikael Engström, så att du har rösträtt nu. Ja, bra. Annika Essén. Ja. Bosse Strömbäck. Ja, när då? Ja, testa. Erika Sjö. Siad Maglic. Ja, och det var alla som var här på förmiddagen. Vad sa du? Fredrik Lovag. Ja, men du var inte här så att jag markerade dig närvaro före lunch. Fredrik Lovag alltså har kommit efter lunch. Mm. Vänta. Då ska vi se. Han är ju ledamot. Strafflag. Vänta. Och då ska vi se. Då ska vi ta bort en som är... Då... Susanne Holmgren går tillbaka och är ersättare. Ja. Mm. Då är jag klar. Då är du klar och det är samtliga uppropade. Svar ja. Då går vi in på dagordningen och då är vi inne på punkten 7 som handlar om strategisk plan för budget 2024 till 2026 och det här är ju då en återremiss. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige fastställer budgetberedningsförslag till strategisk plan för 2024-2026 enligt punkterna 1-14 i beslutsunderlaget med motiveringen att möjlighet till en revidering av befolkningsprognosen finns i kommande planeringsprocess. Och sen punkten 2 att fullmäktige ger samhällsbyggnadsnämnden i uppdrag att belysa vilka effekter den höga investeringsnivån i taxefinansierade verksamheter får på taxorna samt vid behov också ta fram förslag på åtgärder. Sen punkten 3 att kommunfullmäktige ger nämnderna i uppdrag att med anledning av den pågående samhällsomställningen löpande bevaka omvärldsfaktorer för att pröva möjligheten att flytta fram investeringar i tid. Och så slutligen punkten 4 att kommunfullmäktige ger nämnderna i uppdrag att löpande följa befolkningsutvecklingen och takta verksamhetsutökningar därefter och så långt som möjligt också vara återhållsamma för att successivt bidra till ett starkt resultat. Och då lämnar jag över ordet till fullmäktige först till vice ordförande. Varsågod. Tack. Jag ska beskriva ärendet. Kommunfullmäktiges beslut 2023-06-19 paragraf 104. Strategiska planen återremitteras för att revidera befolkningsprognosen till en nivå som bättre speglar Bodens kommuns faktiska inflyttning. Den strategiska planen innehåller fullmäktiges styrning av nämnder och bolagens stiftelsen samt resurstilldelningen till nämnderna. Planen utgår från föregående års strategisk plan, aktuella planeringsförutsättningar samt nämndernas och bolagens stiftelsens inlämnade budgetförutsättningar. Med utgångspunkt från den strategiska planen ska nämnderna och bolagens stiftelserna sedan ta fram sina verksamhetsplaner. Nämndernas verksamhetsplaner ska innehålla framgångsfaktorer som beskriver hur de ska bidra till måluppfyllelsen inom fokusområden
samt budgeten för kommande år. Uppföljningen av strategiska planen och verksamhetsplanerna sker sedan löpande under året i månads- och delårsrapporten samt vid årets slut i årsredovisningen. Tack så mycket för det. Och då tänkte vi göra så här att vi gör som vi brukar göra när det gäller den här typen av ärenden, att vi gör en talarlista i enlighet med vallagen 2022. Vilket innebär att vi börjar med Socialdemokraterna, där kommunalrådet och Klara Nordmark har begärt ordet, sen Moderaterna, Sverigedemokraterna, Bodenalternativet, Centern, Vänsterpartiet, Kristdemokraterna och slutligen då Sjukvårdspartiet. Så då lämnar jag över ordet till Socialdemokraterna och Klara Nordmark. Varsågod. Jo, den kommer här. Vänta ska du se. Jag har rätt fram och lås. Här låser vi. Ordfullmäktige, fullmäktige ledamöter. Jag kan säga att ljudet hörs mycket bättre och så framför högtalarna när man sitter där vi sitter. Det är alldeles utmärkt. Vi ska nu behandla återremissen om strategisk plan, och när jag presenterade majoritetens förslag i juni så inledde jag med att trycka på vikten av den här strategiska planen, vikten för hela Bodens kommuns utveckling. Jag tog också upp det faktum att allt fler frågetecken började rätas ut allt eftersom till utropstecken. Och de stora frågetecknen fortsätter att rätas ut. H2 Green Steel har fått alla sina miljötillstånd. Kommunen via sålt marken till H2 Green Steel och företaget har fått sin finansiering. Vi har landat i koncessionsupphandlingen av järnväg till Boden Industrial Park och landade bra. Och som H2 Green Steels vd Henrik Henriksson har uttryckt sig i media angående läget. Nu har vi knådat färdigt, nu ska vi bygga stålverk. Jag var i torsdags på Boden Industrial Park och kan med egna ögon konstatera att nu byggs stålverket. Pålningar och gjutningar är i full gång, så nu börjar det mäktiga stålverket att resa sig ur marken. Och vårt jobb pågår ju för fullt. Vi, Bodens kommun, bygger som bekant inte stålverket, utan det är H2 Green Steels uppgift. Utan det vi bygger, det är ju samhället, framtidens kommun, där invånarna lever det goda livet. Vårt närhetsliv, där vi lyfter fram det smarta mänskliga gröna. Ett samhälle som bejakar, välkomnar och inkluderar i hela vår fantastiska kommun. Vi bygger ett samhälle för de bodensare som lever här idag och för alla de som ska flytta hit. Och det är de närmaste årens stora utmaning. Det är en uppgift som måste lösas i ett rasande tempo. H2GS har nu som sagt inlett enorma gjutningar på Boden Industrial Park. De pålar, de spränger och de kör massor. Processen är i full gång. Och hur den fortlöper beror till stor del på oss. Kan vi bygga ett samhälle som lockar familjer att bosätta sig här, att ägna sina liv åt att vara delaktiga att skapa framtidens kommun? Låter sina barn växa upp här? Eller låter det bli ett fly-in fly-out-samhälle där arbetsstyrkan roterar på korta kontrakt och aldrig blir en del av lokalsamhället? Här har vi fröet till den debatt som fördes i somras och som utmynnade i en minoritetsåterremiss. Delar av fullmäktige vill att befolkningsprognosen skulle göras om och räknas ner. Det förslag som majoriteten nu lägger på den återremisspunkt bygger på en oförändrad prognos. Och varför gör vi då så? Jo, det är av två skäl. För det första visar prognosen på vår avsikt. Vad är det vi vill och vad tror vi oss kunna åstadkomma? Lite tillspetsat, ska det bli fly-in eller fly-out? Jag tror att vi alla vet vilket alternativ som är att föredra. Vi hade en genomgång nu i morse om hur befolkningsprognosen räknas fram, och den prognosen vi lägger fram baseras ju på H2 Green Steels uppskattning av produktionens förlopp. Och jag talar om två stycken skäl, och vilket är då det andra? Jo, det andra skälet det är mer åt det pragmatiska hållet.
För det är så att prognosen påverkar våra antaganden om statsbidrag och dessa antaganden bygger på folkmängden per den 1 november varje år. Intäkterna 2024 påverkas alltså av folkmängden den 1 november 2023 och så vidare. Och den stora inflyttningen bedöms ske från år 2024 med budgeteffekt 2025. Om det skulle vara så att H2GS kommer med reviderade uppgifter som påverkar våra prognoser eller om inflyttningen av andra skäl inte skulle motsvara våra förväntningar, har vi alltså ett nytt tillfälle att granska prognoserna redan om ett drygt halvår. Och skillnaden under 2024 är ändå relativt begränsad. Men med detta sagt, för att vår framtidsbild ska bli verklighet måste vi vara beredda på att satsa. Och det är ett stort åtagande som väntar oss som sätter sin prägel på den strategiska plan som har presenterats. Massiva investeringar, uppskalning för att kunna växa med flera tusen nya invånare, som behöver infrastruktur, skolor och omsorg. Det handlar om att bygga en kommun för framtiden och framtidens behov. Ni ser i strategiska planen stora investeringar i vatten, i vägar, i skolor och i barnomsorg. Samtidigt kommer vi att behöva fler anställda inom utbildning, omsorg och samhällsutveckling. Därför behöver vi satsa på kommunens personal så att de ska trivas och fler vilja arbeta för kommunen. Förslaget innehåller en budget som visar underskott de närmaste åren. Ändå är det en budget som ställer krav på prioriteringar i verksamheterna. Vi kan inte enbart jobba hårt och snabbt, vi måste såklart även jobba rätt. Delar av oppositionen har pratat om fartblindhet. Och då vill jag än en gång påminna om varför vi gör detta. Varför är den gröna omställningen, där vi ställer om samhället till att bli fossilfritt, så viktig? Kort uttryckt så har vi inte så mycket att välja på. Hela vårt samhälle och hela vår planet befinner sig under stor press. Och larmen kommer allt tätare. Varenda månad så kommer det nya rapporter som visar hur världen och klimatet förändras och hur det påverkar livet på jorden. Vi ser stigande årsmedeltemperaturer och vi ser hur havsisarna smälter. En av de absoluta huvudaktörerna i den processen är människan som släpper ut enorma mängder koldioxid och andra växthusgaser. Det råder numera stor enighet i forskarvärlden om att vi måste begränsa vår så kallade kolbudget. Människan släpper ut ungefär 51 miljarder ton växthusgaser varje år och vi behöver ta oss ner mot noll så snabbt som möjligt att begränsa temperaturstegringen. Stålproduktionen står för ungefär 7% av de globala utsläppen, i Sverige till och med för 10%. Det mesta av detta kommer från kolet som används i reduktionsprocessen. Och det är just precis det kolet som inte behöver användas i det stålverk som byggs i norra Svarten. Därför är det oerhört viktigt för Boden, Norrbotten, Sverige och världen att H2 Green Steels stålverk blir av. Bodens kommun är en av de kommuner som har intagit en offensiv position i den gröna samhällsomställningen. Men vi kan inte driva samhällsbygget helt ensamma. Ni i oppositionen som företräder partier med regeringsinflytande bör använda de kontakter ni har för att utöva inflytande på central nivå. Och senast ska vi se att Sverigedemokraterna hade en delegation här bestående bland annat riksdagsledamöter för att ta del och lära av hur fungerar Boden och vilka utmaningar man har, och det tycker jag var mycket, mycket bra. Regeringen och staten har ett självklart ansvar för utvecklingen i hela landet och jag menar att det ansvaret även omfattar att kliva in och stötta den gröna samhällsomställningen som drivs här i norr. Och inte bara ur ett miljöperspektiv utan även mot bakgrund av Barentsregionens strategiska läge och för att det på sikt kommer att bli en väldigt god affär för hela Sverige. Och det vore närmast tjänstefel av regeringen att sitta på läktaren och se det tidsfönster som nu öppet stängas. Och det här gäller fortfarande och det har blivit ännu mer påtagligt de senaste månaderna. Ordförande, fullmäktige, ledamöter. Bodens kommun ska inte sitta på någon läktare och vi har därför lagt fram en budget för tillväxt. Och att satsa innebär såklart risker.
Och vi ska inte vara våghalsiga, men vi ska visa mod. Utan satsningar så väntar en långsiktig nedgång. Och det är den största risken av alla. Och den inställningen präglar förslaget till strategisk plan och budget. Och jag vill nu avsluta med att upprepa vad jag sagt i tidigare debatter. Vi vet inte exakt vad framtiden bär med sig, men vi vet att det nya gröna stålverket kommer att stå här under många decennier. Vi ser en efterfrågan på grönt stål som av miljöskäl kommer att fortsätta stärkas. Tillgången till fossilfri energi som finns i vårt närområde kommer att fortsätta vara en stor konkurrensfördel. Vi måste nu axla rollen av att vara en industrikommun. En växande sådan med allt det innebär av nya och växande behov. Omsorg, utbildning och bostäder. Satsningar på företagsamhet, föreningsliv, kultur, idrott och fritidsaktiviteter. Initiativ både i de centrala delarna av kommunen och våra härliga byar för att hela Bodens kommun ska leva och utvecklas. Och det här ställer såklart krav på prioriteringar. För att lyckas ska vi fortsätta att prata med bodenserna. Alla deras kloka tankar och synpunkter ska vi ha med i våra överväganden innan politiken fattar beslut. Och det här är ett arbetssätt som vi har utvecklat vidare med förberedelserna för stålverksetableringen. Ett arbete som har lett fram till den liggande förslaget till budget och strategisk plan. Och i planen bygger vi vidare på ett växande och spännande samhälle. Ett samhälle som möter framtiden med öppenhet, inkludering och tillförsikt. Och jag måste även få säga att det tycks nu äntligen som att Sverige på allvar börjar få upp ögonen för allt som händer kring den gröna industriella revolutionen i Boden och i norra Sverige. Och vi ser att svensk nationell media rapporterar allt mer. Och det är jättebra för att det ökar också förståelsen vad som händer här och att det faktiskt händer här. Det är inga luftslott som sker i norra Sverige. Och en annan bra sak med att nationell media rapporterar härifrån är att bodensarna och norrbottningarna får en starkare röst. Och vi ser också att allt fler söker sig hit för att förstå och lära av vad som händer. Som i torsdags när Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademins tekniska resa gick till Skellefteå, Luleå och Boden. Och Boden var med som sagt i torsdags. Och det här kan faktiskt ha varit den mest inflytelserika delegationen som någonsin har besökt Boden. Med personer som Hans Majestät Konungen, Marcus Wallenberg, flera vd:ar för nationella företag, 2 generaldirektörer, Svensk Näringslivs vd och många fler. Och de vittnade alla om hur imponerade de är av det arbete som sker här i Bodens kommun och de gav beröm till kommunen. Och sånt beröm ska vi alla ta åt oss av. Ordförande, jag yrkar av den politiska majoritetens vägnar bifall till kommunstyrelsens förslag till strategisk plan och budget. Tack! Och jag lämnar micken här framme. Du kan lämna. Tack så mycket för det. Då går ordet till Moderaterna och Tobias Sundberg. Varsågod Tobias. Tack så mycket, herr ordförande. Ja, som framgick då utav Moderaternas framställning inför behandlingen av budget där innan sommaren, så har ju då Boden nu på allvar gått in i en väldigt omvälvande period i kommunens historia. Det har aldrig investerats så här stora summor i vår kommun. Och inte sedan Bodens fästning byggdes har en sån radikal förändring skett av vår stad och kommun. Garnisonen, Boden Cleantech, Plug and Play, Boden Business Park och så förstås då Boden Industrial Park med H2GS. Det här är ju var för sig väldigt stora satsningar och det är ju inte bara med Boden eller Norrbottens mått mätt utan även med nationella mått mätt. Norrbotten och framförallt Boden är nu i den främsta linjen för den gröna omställningen och kommer vara leverantörer av gröna produkter och grön teknik till en internationell marknad. Det här är stora satsningar och dessa stora satsningar kräver också stora investeringar från kommunens sida i infrastruktur och samhällsservice.
Bodens kommun kommer enligt det liggande förslaget att investera ungefär 2 miljarder bara de kommande 3 åren, vilket till del finansieras på framtida generationers bekostnad. År 2026 beräknas Bodens kommuns låneskuld uppgå till svindlande 1940 miljoner kronor. Med så stora summor i omlopp blir ekonomisk disciplin av högsta vikt så att varje skattekrona faktiskt används på ett för medborgarna optimalt sätt. Tyvärr kan vi av det här liggande förslaget till strategisk plan och budget konstatera att den ekonomiska disciplinen haltar i Bodens kommun. Socialnämnden dras med ständiga underskott, en ishall som borde ha ersatts för många år sedan skjuts på obestämd framtid. Ett kommunalt fastighetsbestånd som dras med en underhållsskuld. Som enskild medborgare är det då lätt att här förledas att tro att det beror på att det helt enkelt saknas tillräckligt med pengar i kommunkassan för att komma till rätta med problemen. Men sanningen är att Bodens kommun under många år har lagt väsentligt högre summor än andra kommuner på skola, men även vård och omsorg. Bodens kommuns kostnader för år 2021 var inte mindre än 14% högre än rikssnittet. Detta motsvarar 160 miljoner mer än vad som är motiverat utifrån kommunens befolkningsmängd varje år. Om det hade varit så att Bodens kommun i utbyte mot dessa höga kostnader då hade haft en kommunal service i världsklass, alltså den kommunala ledningen valt att ha en högre kostnad för att kunna erbjuda sina medborgare en bättre service än andra kommuner, så hade den här högre prislappen kunnat vara motiverad. Men är det då så? Får kommuninvånare den pang för pengar som kan förväntas av de höga kostnader som kommunen dras med? Och svaret på den frågan har besvarats av Rådet för främjande av kommunala analyser. Och svaret på den frågan är nej. Nej, det får vi inte. Frågar man personalen inom framförallt vård och omsorg så omvittnas det om att de inte känner att de får de förutsättningar de behöver för att utföra ett bra jobb. Det omvittnas om att det utförs dyra utredningar och snabba och dyra quick fixes som inte löser de långsiktiga problemen. Att kasta pengar planlöst på att göra insatser som ingen efterfrågar, det är en dyr och det är en dålig lösning. Som renderar i att kommunen blir belastad med en dyr verksamhet där medarbetarna inte känner sig sedda eller hörda. Vi anser därför att det behövs göras en rejäl genomlysning av kommunen där all kommunal verksamhet sätts i ett sammanhang så att vi kan komma till roten av de problem som i åratal av snabba lösningar och dåliga resultat har gett. Ibland är det inte mer pengar som är lösningen på problemet. Bodens kommun är ett typexempel på att satsningar som görs på fel saker både förvärrar problemen och samtidigt gör dem dyrare. Vad Bodens kommun behöver är ordentliga strukturförändringar. Strukturförändringar som leder till att våra medarbetare känner att de kan göra ett bra jobb på sitt arbete. Strukturförändringar som leder till att vi får kommunala kostnader som ligger i linje med resten av Sverige. Strukturförändringar som medför att vi kan lägga pengar på att göra Boden till en bättre kommun att leva i. Detta är mer aktuellt än vad det någonsin tidigare har varit med tanke på att vi har nu en enorm verksamhet som drar igång med byggnationer på Boden Industrial Park som kommer att fortsätta kräva stora kommunala investeringar. Då krävs det en budgetdisciplin, att vi håller reda på var varenda krona går någonstans. När vi yrkade på återremiss på budgeten i juni månad så gjorde det med anledning av att vi såg inte att befolkningsprognosen så att säga gick ihop. Vi hade egentligen inte det underlaget som vi nu fick presenterat för oss nu idag. När vi fattade beslutet om återremittering där i juni så visste vi inte heller hur järnvägsfrågan skulle lösas. Det vet vi idag. Vi har fått in en privat investerare. Det här är dock ganska symptomatiskt inom Bodens kommun för tillfället. Vi fattar beslut innan vi riktigt har alla bitar på plats. Vi fattar beslut egentligen på ganska lösa boliner. Med anledning av detta så yrkar vi moderater på att det ska tillsättas en parlamentarisk finansanalysgrupp med uppdrag att långsiktigt skapa en trygg och stabil ekonomisk balans i kommunen. Vi tror att det är det enda sättet att genom breda politiska överenskommelser faktiskt skapa de strukturförändringar som behövs för att Bodens kommun ska kunna överleva ekonomiskt under det här ekonomiska trycket som vi kommer leva under i många år framöver. Jag vill också passa på att kommentera vad Claes Nordmark sa om statens roll i etableringen av H2GS framförallt här.
Det är ju så att vi har ju fri företagsamhet i Sverige. Och vi moderater är ju oerhört tacksamma och positivt inställda till att företag vill komma och etablera sig här i staden. Men man kan inte, som Claes Nordmark är inne på, då, när vi väl har fått etableringar, skylla på att staten inte ger de förutsättningar som Bodens kommun vill ha. Det är ju nämligen så att staten ser till hela Sveriges bästa. Och staten har i flera avseenden redan gått in och lovat stora investeringar. Bland annat i dubbelspårig järnväg från Luleå till Boden. Bland annat i att vi nu faktiskt genomför en av de större utbyggnaderna av Luleå hamn som har skett på väldigt många år. Nej, Claes Nordmark, det är så att Bodens kommun måste faktiskt ta sig i kragen, se till att vi får en budget i balans och därigenom så kan vi nog se att dessa investeringar som nu sker kommer att ge frukter för kommande generationer och inte bara bli en belastning. Tack så mycket. Tack så mycket för det, Tobias. Visst har du det skriftligt ett nytt yrkande? Visst var det så? Absolut. Ja. Ska jag lämna in det eller? Du kan ju mejla. Det borde vara mejlat redan. Mejla. Ja, du mejlar. Jag mejlar. Tack Tobias. Då hade Claes Nordmark begärt replik. Anvakta. Då går ordet till Sverigedemokraterna och Lars-Åke Wikström. Varsågod Lars-Åke. Tack ordförande. Presidiet, fullmäktige, ledamöter, åhörare, media. Ja, vi står nu här idag i fullmäktigesalen här och vi kan konstatera det att egentligen så andas Bodens kommun en oerhört positiv anda i kommunen och vi går en framtid till mötes som jag tror kommer att bli väldigt bra. Och det gäller att ta tillvara den här framtidstron medan vi har den och inte vara alltför negativa i allting som kan gå fel. Jag hoppas att det mesta går rätt. Våran strategiska plan, eller våra yrkanden till den strategiska planen har vi lämnat in redan. Den finns hos kommunsekreteraren, den har du fått. Vi kommer inte att ändra på yrkandena. Det är de yrkanden som du fick i juni. Jag kommer bara att göra några nedslag. Jag kommer inte att läsa varenda ord som står i den. Det är alldeles för långt. Men framtidstron här i kommunen, det kan vi bara konstatera det att den är genomgående. Och vi har detaljplaner för byggnationer och hur kommunen ska utvecklas. En möjlighet som vi har i det här är att se till att vi får spaden i backen också och får det här till verkstad. Det som just nu bromsar oss, det är ju inte att det inte finns detaljplaner, utan det som bromsar oss, det är ju ekonomin runt omkring och det ekonomiska läget. Så trots att vi har detaljplaner för byggnationer och kunna bygga fastigheter och sånt här, så har vi idag inte företag, entreprenörer som är villiga att sätta spaden i marken och bygga. De bostäder som byggs idag, det är alldeles för få. Vi skulle egentligen kanske behöva få ut inflyttningsklara lägenheter här i stan, 14-15 stycken per vecka under hela den här planperioden. Och det kommer inte att vara rimligt att tro att det blir så, utan därifrån kan man kanske tro att bostadsmarknaden kommer att bli en begränsning när det gäller tillväxten i kommunen och även skatteunderlaget. Vi är helt inne på den linjen att vi behöver satsa. Och nu kommer jag att gå in nämndvis och tycka vad vi behöver satsa och hur vi ska satsa utifrån vårat parti. Vi anser att det estetiska programmet som finns idag här i kommunen, det ska bibehållas. Fordons, transport, bygg och anläggning ska bibehållas och inte halveras. Kulturskolan tycker vi ska vara kvar. Ungdomsmottagningen ska inte läggas ner. Vi yrkar på att den ska vara kvar. Och att man ska anpassa utbildningarna här till samhällsomvandlingen. Alltså vi ska göra riktade insatser till det som kommer att bli den framtida arbets- och marknaden här i Boden. Och det anser vi inte att man gör genom att halvera utbildningar på arbetsmarknads- och utbildningsnämnden. Så vi yrkar på att de här blir kvar. Om vi tittar på kommunstyrelsen
och det har vi yrkat på tidigare också, så tycker vi att för att bidra till en budget som inte är alltför stark så skulle man kunna halvera mandatstödet. Vi tycker också att man kan överse antalet ledamöter i fullmäktige. Man kan gå ner på en lägre nivå än vad vi har idag. Det är inte stora pengar, men det visar på att vi politiker bidrar till att göra besparingar. När det gäller kultur-, fritids- och ungdomsnämnden så yrkar vi på att Motorgården Toppen inte läggs ner. Den ska vara kvar. Var ska alls de här ungdomarna som är motorintresserade ta vägen annars? Vad ska vi hänvisa dem till för platser? Det finns ett stort intresse här i stan att hålla på med bilar, motorer. Ni ser hur mycket epatraktorer som bara står utanför den här skolan. Det är fel väg att lägga ner Toppen. Den ska bibehållas, det är vårt yrkande. Vi skulle också vilja att det här kring Folkets hus kvalitetssäkras. Att det gör en riskanalys vad som händer om Folkets hus läggs ner. Vi har inte sett en sån riskanalys ännu. Så att vi yrkar på att en sådan sker innan beslut tas om nedläggning. När det gäller miljö och bygg så kommer det ju att vara en fruktansvärt stor utveckling och satsning här i stan. Och därför yrkar vi på att under planperioden så ska Bodens kommun anställa en stadsarkitekt så att vi får ett stadsarkitektkontor så att vi kan sammanhålla och sammanväga det gamla och det nya. Vi tycker att den funktionen saknas idag. Vi tycker också att vi ska ta och genomföra en ytterligare planläggning och undersökning vad som avser de kontaminerade områdena här i stan. Har vi verkligen tagit tag i alla områden? Har vi en uppfattning om alla områden, var de finns och hur de är kontaminerade? Det borde också vara en sån sak som ligger i vårt intresse nu när vi ska omvandla stan så kraftfullt som vi ska göra. När det gäller restproduktbearbetning AB så är det så att det kommer att komma nya krav här på miljösidan. Och utifrån den verksamhet som pågår idag så yrkar vi på att man ska börja bala allt avfall som kommer dit som kan balas och ska gå på förbränning. Inte som idag att det ligger löst. Det är ett konkret yrkande. När det gäller samhällsbyggnadsnämnden då yrkar vi på att besparingskravet på 2% 2025 utgår. I en sån här fruktansvärt stor samhällsomvandling som vi har idag så kanske man inte ska ålägga den nämnden just ett besparingskrav utan det kanske kan ligga till senare när vi vet vart vi är på väg. Vi tycker också att när det gäller de trygghetshöjande åtgärderna här i stan så hade vi sett fram emot att få kameror installerade och vi hade sett att det här hade kunnat kopplas upp till det här centrat som skulle kunna ha övervakning av vad som pågår här i centrala stan. Vi har inte sett att det har kommit någonstans vidare. Vi vet inte var det finns. Vi har sett att medel har avdelats till de olika nämnderna för att de ska så att säga bidra till att det här sätts upp. Men vi har inte sett någon verkstad av det. Socialnämnden. Socialnämnden är ju en nämnd som genom åren har haft problem med att hålla budgeten. Det är inte för att vi tror att de gör ett dåligt arbete i förvaltningen utan vi tror helt enkelt att det har varit så att det är en differens mellan verksamhetens behov och tilldelade medel. Utifrån den anledningen så önskar vi på att återställande kravet av över- och underskottsfond för 2024 och 2025 utgår och att det inte läggs några sparkrav på förvaltningen under 25 och 26. Vi anser nämligen att även om man har passerat bäst före datum så många tycker är 67 år så ska man få njuta av det goda livet. Och det goda livet innebär att det ska komma till nytta även för de som har blivit äldre. Vi ska inte bara spara i den ändan.
Jag stoppar där och ni har fått så att säga våra yrkanden. Jag tänker inte utveckla det ytterligare. Tack så mycket. Tack så mycket för det, Lars-Åke. Då går ordet till Bodenalternativet och Anders Pettersson. Varsågod, Anders. Tack ordförande, presidium, ledamöter och åhörare. Visst är det så att Bodens kommun står inför gigantiska utmaningar. Och då pratar vi om utmaningar både rent ekonomiskt, men även att vi också praktiskt ska kunna klara av den här samhällsomvandlingen som vi pratar om. Och i allt det här att säkerställa välfärden överlag. Och i det här läget så handlar det ju naturligtvis om att på ett klokt sätt både gasa och bromsa. För utmaningar som det handlar om, det måste vi ju också se som möjligheter till fantastiska utvecklingar av olika slag. Så är det. Claes beskrev ju på ett bra sätt behovet av den här gröna samhällsomvandlingen. För visst är det så att vi alla ser vad som händer med vårt klimat och vad som sker runt omkring i världen. Som ju naturligtvis är en av drivkrafterna för att verkligen förändra. Komma till ett resultat som gör att vi i alla fall kan lindra de klimateffekter som vi kan se idag på olika sätt. Så det är naturligtvis en drivkraft i allt det här. Det är ju ingen tvekan om det. Men i det arbetet så får vi inte glömma att säkerställa välfärden. Vi måste alltid ha fokus på att säkerställa att vi har ett samhälle, en omvårdnad om de svaga i vårt samhälle. Det måste alltid finnas med i allting som vi gör. Och det är just utifrån det perspektivet som vi målar upp ett antal orosmål över vad som håller på att hända och vad som kan hända. Vi har ju blivit stämplade som att vi är utvecklingsfientliga och att vi inte är positiva till den utveckling som sker i vårt samhälle och liknande. Och det kan väl inte vara mera fel än att uttrycka sig så. Det handlar ju för våran del om att säkerställa de här verksamheterna som vi pratar om. Och det är därför som vi målar upp några områden där vi ser oro över vad som kan hända. Och en av de sakerna, det är vår strategiska plan som vi behandlar idag. Sveriges Radio Norrbotten hade ett inslag på förmiddagen här idag och där nämnde de ungefär så att kommunfullmäktige i Boden idag ska de ta beslut om sina besparingar. Ungefär så uttrycktes det i Radio Norrbotten på morgonen. Och det är lite grann utifrån den oron som vi också ser på strategiska planen idag. Det ligger trots allt ett besparingskrav på verksamheterna motsvarande 4%. Och 4% på den omsättning kommunen har, det är ungefär 80 miljoner i reda pengar som vi ska spara. Och även om vi lyckas med de besparingarna så kommer vi enligt strategiska planen att redovisa röda siffror vid årets slut de närmaste åren framåt. Men att det handlar om besparingar i verksamheterna motsvarande 80 miljoner kronor, det råder ju ingen tvekan om. Och vi har ju dessutom fått ett batteri med förslag på var de pengarna skulle kunna hämtas igen.
Och det är många av de förslagen, Lars-Åke var inne på många av de förslagen, som vi absolut inte kan tänka ställa upp på. Och om det nu inte är så att det är de besparingarna som ska genomföras, då hoppas jag att vi får svar från majoriteten idag över var ska man då hämta igen de här 80 miljonerna. Det är 80 miljoner det handlar om ungefär. Jag tänker inte gå in på alla de här förslagen som finns framtaget från förvaltningarna och som har lämnats in som underlag till strategiska planen. Men det är många av dem som vi absolut inte kan tänka ställa oss bakom. Och det vore ju intressant idag att få veta från majoriteten, är det här som gäller eller är det någonting annat? Att effektivisera i kommunala verksamheter, det är mer eller mindre ett uppdrag och det tycker vi är självklart. Så i vårat förslag, i en av våra attsatser, yrkanden, där vill vi mildra besparingskraven för sociala och för utbildningsarbete och utbildning och arbetsmarknad. Så är det. Johan förstår vad jag menar. Och vi har föreslagit att de besparingarna ska hållas nere på 1%. Att det ska finnas ett effektiviseringskrav, det tycker vi kan vara rimligt, men att man ska hålla det på den nivån. Det som gjorde att strategiska planen blev återremitterad i juni, det var ju egentligen de här funderingarna, frågorna och tveksamheten inför befolkningsutvecklingen. Kommer vi ha möjlighet att komma upp på de nivåerna som prognosen visar? Vi fick ju en dragning på förmiddagen idag över hur man tar fram en befolkningsprognos, vad som ligger bakom, siffror och statistik från historien och sådär. Men jag tycker ändå det saknas saker och ting i just den troliga utvecklingen. Och då kommer man ju in på vad som händer runt omkring i världen idag. Det händer mycket som påverkar vårt lilla land. Och en av de saker som ju absolut kommer att ha betydelse framöver, det är ju räntenivå. Hur påverkar det dels de kommunala kostnaderna på alla lån vi tar, men även viljan hos företag att investera i bostäder och andra saker. En hög räntenivå gör förmodligen så att investerarna är lite försiktigare. Om vi inte kan producera fram bostäder i den takt som vi behöver, kommer vi då att hinna nå upp till de här siffrorna som det handlar om i befolkningsprognosen? Tittar vi på de siffrorna så har vi nu 380 dagar på oss. 380 dagar har vi på oss att få in 1800 nya polensare. Det är 1 år och 2 veckor. För det är 1 november 24 som avgör skatteintäkterna för 2025. 380 dagar, det betyder att vi kommer att behöva en inflyttning med 5 personer per dag för att nå upp till de nivåerna. Och våran bedömning, rätt eller fel, på samma sätt som majoriteten har gjort bedömningar, så bedömer vi att det är inte troligt att vi kommer upp till de siffrorna. Och kommer vi inte upp till de siffrorna, säg att det bara blir 1000 personer som hinner flytta in under den perioden, då saknas det 800 personer i befolkningsprognosen. 800 personer, det motsvarar ytterligare 60 miljoner 2025 som vi då saknar i skatteintäkter. Det betyder alltså med andra ord att förutom de här 80 miljonerna som vi ska spara
i de här procentuella neddragningarna som vi pratar om, så ska vi spara ytterligare om vi inte når upp till den här ökningen med 1800 personer. Man kan vara positiv och man kan vara mindre positiv. Och jag vill väl påstå att jag är mindre positiv till att tro att vi verkligen ska nå upp till det. Jag hoppas att jag har fel. Jag hoppas att vi hamnar på de siffrorna. Men på något sätt känns det som att vi borde ha en prognos som ligger på något rimligare nivå. Och allting utöver det får vi räkna in som pluseffekter i vår ekonomi framöver. Jag tycker det är lite väl tilltagna siffror när det handlar om just betydelsen av det här. För det har så stor betydelse i den kommunala ekonomin vad siffran i slutändan verkligen kommer att bli. Claes pratade om att vi bygger för framtidens behov, och visst är det så. Men samtidigt så handlar det om att vi verkligen måste säkerställa de verksamheter vi har och den välfärd som vi har idag. Vi får inte tappa bort det perspektivet. Utvecklingen, ja absolut. Och vi ska vara med på tåget, det är ingen tvekan om det. Men vi kanske måste bedriva den utvecklingen i något rimligare takt, trots allt. När vi debatterade strategiska planen i juni, då ställde ju även vi oss bakom den här återremissen för att man skulle se över befolkningsprognosen. Och vi tycker ju självklart att det är synd att vi inte har en aktuellare prognos idag. Nu inser vi ju själva att nu är vi här en bit in i oktober och det är inte så här många månader kvar av det här året. Så okej, att man nu hanterar det på det sättet, det får vi köpa. Det känns ju inte meningsfullt att i dagsläget göra någonting, men på något sätt hade vi nog ändå tyckt att det var rimligt att man hade kunnat se över prognosen i ett tidigare skede. Och det här var ju dessutom något som vi från Boden Alternativ flaggade för även i strategiska planen förra året när vi gick igenom den. De att-satser som vi lämnade i juni, de står vi fast vid. Och de ligger väl kvar. Jag tror att Ingelin hade med dem i kommunstyrelsens protokoll också. Så att, och jag tänker inte gå in i några detaljer där, men en av de allra viktigaste faktorerna, det är just besparingen på verksamheterna. Vad ska man spara på? Och den alltför uppblåsta befolkningsprognosen som vi ser det. Beslutstexterna eller beslutspunkterna, det är 4 punkter. Och vi står ju bakom de punkterna då, förutom den första punkten där vi då anser att våra tilläggs- och ändringsförslag då ska bakas in i budgeten. Men det framgår ju av våra yrkanden. Slut! Tack så mycket för det, Anders. Då går ordet till Centerpartiet, Astrid Sundström Lindström. Varsågod, Astrid. Tack ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare. Vi i Centerpartiet vi ställer oss bakom majoritetens, alltså kommunstyrelsens förslag till strategisk plan och budget redan i våras, och vi fortsätter att ställa oss bakom den. Det är ju både möjligheter och utmaningar som vi ser framför oss, väldigt stora sådana. Det vet vi allihop, och det har sagts väldigt mycket, och många funderingar och oro kan man känna, men också stort hopp om att det här ska gå vägen. Och det tror vi ju att det ska göra. Alla stenar, hur kan man säga, alla stenar ska vändas på. Man ska titta efter
På vilket sätt kan man se till så att, som vi förordar, att förskola och skolan ska undantas från alla besparingar. Det är ju inte så att de har en flod av medel att jobba med. Så har det väl aldrig någonsin varit, som jag ser det. Och barnen, skolan, det är framtiden och det måste vi alla värna. Vi ser ju också att den psykosociala arbetsmiljön inom socialförvaltningen, den bör bli så attraktiv så att fler önskar jobba där. Vi vill också ha medskick om att vård- och omsorgsprogrammet ökar i status. Det är jätteviktigt. Så att fler söker sig dit. Det är alldeles för få. Vi vet att det är ett enormt behov och det kommer bli ännu större. Och någonting som också är väldigt viktigt, som kanske inte kostar så mycket pengar, men som är otroligt viktigt, det är att aktiviteter på boenden för alla åldrar ska finnas för att främja gemenskap och god hälsa. Det är oerhört viktigt att man får leva så länge man lever. Från det man föds tills den dag man inte längre finns på jorden. Och sen har vi ju sagt tidigare om de olika programmen i skolan och så vidare. Vi tycker fortfarande att det är så. Vi måste värna utbildning, vi måste värna alla ungdomar. Vi vet att psykiska ohälsan är stor och att den ökar, ohälsan, och det måste vi bekämpas. Ungdomsmottagningen är oerhört viktig. Men jag vill också ha ett medskick att Bodens kommun verkar för att barnahuset blir en verklighet. Det behövs. Och jag vet att det kanske max ska finnas 2 stycken i Norrbotten. Men det är oerhört viktigt att den kompetensen säkras för våra barn och unga. Men som sagt jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack! Tack så mycket för det. Då går ordet till Conny Sundqvist, Vänsterpartiet. Tack ordförande, fullmäktige kamrater. Vid sammanträdet i juni valde Vänsterpartiet att yrka för att återremittera den strategiska planen. Detta eftersom att den är framarbetad på en enligt oss felaktig grund. Nämligen den befolkningsprognos som finns beskriven. Återremissen blev godkänd av fullmäktige och den strategiska planen blev återremitterad med motiveringen att en ny befolkningsprognos skulle arbetas fram. Tyvärr kan vi nu se att så inte har skett. Utan man väljer istället att lägga fram den tidigare, enligt oss, orimliga befolkningsprognosen. Vänsterpartiet har sedan länge valt att, när vi inte får ett rimligt underlag att arbeta ifrån, inte delta i beslut. Så även i det här fallet. Vi kan inte förväntas fatta beslut utifrån en befolkningsprognos som vi anser inte stämmer. Det kan komma att skilja åtskilliga miljoner kronor när det gäller befolkningsprognosen mot det faktiska utfallet. Utöver att befolkningsprognosen har många problem så har också den strategiska planen många problem. Man väljer att bedriva rovdrift på ungdomar. De har beslutat att skära ner på verksamheten och de förslag som vi har fått beskrivna för oss slår direkt och med sylvass precision mot just ungdomar. Nedlagda gymnasieprogram, en nedlagd kulturskola, nedlagd ungdomsmottagning och en nedlagd motorgård. Det är inte heller någonting som Vänsterpartiet kan rösta för. Vänsterpartiets ledamöter kommer därför inte delta i beslut när det gäller den strategiska planen. Tack så mycket. Tack så mycket för det, Conny. Vi noterar till protokollet detta. Vänsterpartiet deltar inte i besluten. Då går ordet till Kristdemokraterna och Emma Snellman. Varsågod, Emma. Tack ordförande, kommunfullmäktige. Som ni allihopa vet så är vi i Kristdemokraterna ganska unga och ganska nya.
Dessutom så deltog vi inte vid kommunfullmäktige i juni på grund av ett sjukt barn. Jag var tvungen att vara hemma. Det vi däremot är överens om i KD i Boden är att under den senaste tiden så verkar majoriteten då tycka att de som är försiktigt positiva till H2 Green Steel, så som vi har varit, och deras etablering, är framtidsfientliga och bryr sig inte om Bodens framtid. Däremot verkar man själva vara beredda att avveckla och lägga ner verksamheter som till exempel Kulturskolan och ungdomsmottagningen, som vi tycker att i själva verket borde utvecklas. Och de här verksamheterna är precis som är kopplade till våra barn och ungdomar, som precis som Astrid sa är vår verkliga framtid. Och jag tycker att vi borde lägga mer krut på dem. Så det här är någonting som KD Boden inte kan stå bakom. Däremot så tycker vi att det förslag som Bodenalternativet har lagt fram är vettigt. Och vi yrkar därför bifall till Bodenalternativets förslag till beslut. Okej, fint. Tack ska du ha. Tack. Då har vi slutligen Sjukvårdspartiet och Kjell Backholm. Varsågod Kjell. Lite längre väg. Tack herr ordförande och ledamöter, vem som nu också lyssnar. Vi har ingen radioutsändning idag tror jag, men det finns kanske andra lyssnare. Jag ska börja med att yrka bifall till majoritetens förslag till strategisk plan, så inte det glöms bort. Det är ju nu andra gången vi diskuterar de här frågorna med ungefär samma argument som vid första tillfället. Så det har väl inte tillkommit så mycket nytt. Jag tror Tobias nämnde att det som har tillkommit i sakfrågan är ju då naturligtvis dels en redovisning av hur man ser på och skapar befolkningsprognoser. Men också en del annat, framförallt då det som gäller infrastruktur, järnväg och väg kan man väl säga till sajten. Så att det finns en hel del där som har liksom kommit, men det hade nog tillkommit alldeles oavsett vår debatt. Jag delar inte Moderaternas uppfattning om att alla beslut i kommunen, eller många beslut i kommunen här, ska uppfattas som lite ovederhäftiga, lite taget på lösa boliner och att det skulle vara symptomatiskt för den här kommunen. Jag kan inte tycka det. Jag har fullt förtroende för våra tjänstepersoner och de underlag som de tar fram och skapar inför de beslut som vi ska fatta. Jag litar på dem, kan man väl säga, nästan till 100%. Har jag någon invändning och tycker att någonting verkar konstigt, då kan jag ställa den frågan och få den kompletterad. Men det skulle ju bli omöjligt att driva en kommun framåt om besluten som de nu beskrevs av Tobias här är av den karaktären att de är både lite halvt galna och inte riktigt vederhäftiga. Men vi trots allt har de här underlagen. Och varför säger jag då det här? Jo, man måste alltså vara lite modig ibland och man kan också fundera över om beslut alltid är 100% underbyggda. Jag kommer ihåg en modig moderat, Olle Lindström. När vi tillsammans i kommunledningen gick tvärt emot trenden i riket där kommunerna sålde ut sina energibolag. Och det fanns en massa underlag för att det skulle vara det vettiga. Men Bodens kommun gick in och köpte energibolaget. Jag tror det var ett väldigt bra beslut. Ser man nu det i backspegeln så var det korrekt. Och det hade man ju inte gjort om man inte hade fått ett underlag som man kunde lita på och de tjänstepersoner som ändå tittade på det här med hur det skulle kunna gå ihop. Skulle man följa den här masstrenden att bara sälja och försöka skapa en kommunal ekonomi på det sättet, då hade vi blivit förlorare, tror jag. Med det sagt så måste man också våga för att vinna, och lite grann är det väl den situationen Boden befinner sig idag när vi står inför de här stora utmaningarna. H2 Green Steel inte minst,
Men också många andra kopplade till det, och det har ni ju vittnat om en del av er här. Både på bostadssidan, arbetsmarknadssidan och så vidare. Jag kan ju tycka att visst, ser man på den här befolkningsprognosen som nu är i centrum för diskussionen, så kan det ju tyckas vågad. Och vi kommer väl att få se resultatet, hur blir den var rätt eller fel. Men en sak kan man säga, och det är ganska säkert när det gäller prognosen. Det blir aldrig exakt som prognosen var. Vi får hoppas på att det blir bättre. Och om det blir sämre, att det inte blir mycket sämre. Men vi måste alltså ha en ledstjärna och vi måste ha en positiv inställning. Och det tycker jag många av er som har varit uppe vittnar om, att det finns en positivism. Inte minst Anders pratade om en positivism. I varierande grad visserligen, men en positivism. Och jag tror att det är det man måste ha framför sig när man nu arbetar vidare. Så bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket för det. Då socialministern har begärt ordet. Tack så mycket ordförande och tack så mycket för alla inlägg. Ska vi se, börja med Tobias. Ni fick inte befolkningsprognosen i juni, och det är exakt samma sätt som befolkningsprognosen i juni fram nu. Och den bygger som sagt på hårdkommunistiskt samtal om när man anställer folk. Så om man inte går med på den befolkningsprognosen, då menar man att hårdkommunistiskt kommer osanningar om de ser att man anställer folk. Och det tycker jag är intressant att notera. Sen tog jag sig att vi i kommunen känns att fatta beslut på lösa volymer, och det håller jag absolut inte med om. Och när du säger så tyder också på att du har saknat helt och hållet tillit både till våra förvaltningspersoner som jobbar, ta fram underlag och så vidare. Och att vi på något sätt i majoriteten lägger fram beslut som chansar på de stora frågor som det handlar om. Jag tycker det låter lite så att du nästan önskar att järnvägsupphandlingen inte hade gått så bra som det gick. Det känns när jag får nu sett att det blev så. För att det var ingen slump att det blev så som det blev. Sådana här arbeten pågår lång tid. Det är inte som man chansar sig fram till en upphandling och så blir det bra. Och där måste man ha lite tillit. Och sen också, men det är ju fantastiskt bra trafikföretag som är i Sverige. Det är inget som har föreslagit något annat heller. Däremot så är det så att det är staten som tjänar mest på de stora satsningar som sker i norra Sverige. Det är staten som tjänar mest på stålverket i Boden. Sveriges nettoexportvärde ökar med 30 miljarder kronor till en följd av att Automobilsteel etablerar sitt stålverk här i Boden. Det kan man också titta på Sveriges kommuner och regioner säger rapport. De säger att staten måste stödja små kommuner som tar ett stort nationellt ansvar. Det gör Boden, det gör Skellefteå, det gör Kiruna med flera. Så för min del låter det snarare som att du försvarar moderatledda regeringens passivitet i norra Sverige. Och att man låter små kommuner ta risken för det som sker. För det är det som sker också. Därför har vi en ansträngd ekonomi och tar så mycket risk. Vad gäller budgetdisciplin, ja men där kan vi säga för i år så har vi lagt en budget på minus 152,3 miljoner kronor för i år. Nu är vi ikapp det så att nu är prognosen 76,7 miljoner kronor bättre än vad utgångsläget var. Så nu ligger vi på minus 75,6 miljoner framåt. Så budgetdisciplin, det finns. Det finns definitivt budgetdisciplin. Och sen det konkreta från Tobias Sundberg om att det ska inrättas en parlamentarisk finansanalysgrupp. Så är det så att vi har ju en valfri organ som hanterar budgetfrågor. Vi har budgetberedningen, vi har kommunstyrelsens arbetsutskott, vi har kommunstyrelsen, gruppledamöten, vi har extrasatta gruppledamöten med flera. Så att vi behöver inte ytterligare en parlamentarisk församling för att diskutera och få information om budgetfrågor. Så jag vill inte ha avslag på det. Det var flera av talarna som nämnde att det kommer läggas ner utbildningar ifall vi tar det här förslaget till budget och strategisk plan. Det stämmer inte. Det finns inga konkreta förslag att det ska läggas ner utbildningar i den strategiska planen, så det finns inte. Ja, till Anders Pettersson, det jag hörde nu tala det är att Bodens kommun är på väg in i ett enormt mörker. Det var väldigt mörkt beskrivna läget och jag delar inte från majoritetens sida. Vi tror på att en positiv utveckling ska ske i Boden.
Och som jag sa, vi har budgetdisciplin och budgeten ser mycket bättre ut än vad den såg när vi gick in det här året. Så. Jag stannar här och yrkar bifall än en gång till liggande förslag till beslut. Tack. Tack så mycket för det. Då hade Tobias Sundberg begärt replik. Ja. Tack så mycket, ordförande. Ja, börjar nästan bli en paradgrej där ifrån Claes Nordmark att varje gång som Moderaterna ifrågasätter Socialdemokraternas styre så är det att vi lite misstror mot tjänstemannakåren, och så är det ju i allra högsta grad inte. Jag skulle vilja prata lite grann om ansvar. Ansvar är att stå för de beslut man fattar. Men ansvar är också att stå för de underlag man har fattat besluten på. Det stämmer att resultatet av befolkningsprognosen är ju detsamma nu som vad det var i juni. Men om man inte får veta hur man har kommit fram till den befolkningsprognosen så är det väl ändå ganska rimligt att man kanske inte litar fullt ut till det. Det är ju som så att vi politiker, vi sitter här, inte för att vara nickedockor åt någon annan, utan för att föra fram bodensarna så att säga i bästa intresse. Om det då är så att vi som politiker inte riktigt upplever att vi har fullständigt underlag till de otroligt stora beslut som just nu fattas, så är det ändå inte mer än rimligt att vi begär att få ytterligare. Därför så upplever vi fortfarande att det var ett helt korrekt fattat beslut att yrka på återremiss i juni månad. Vi misstror inte heller H2GS på något vis. När de kommer med uppgifter om vilka anställningar de ska göra, hur många som ska arbeta där, hur många som ska arbeta åt dem, hur många som ska arbeta så att säga sekundärt åt dem, så är det väl uppgifter som man absolut i allra högsta grad får lita på. Det vi däremot behöver ha, det var uppgifter om hur har vi kommit fram till den befolkningsprognosen. Det är inte heller att misstro tjänstemän, utan det är att helt enkelt få en fullödig förklaring. Vad gäller synpunkterna på den parlamentariska finansanalysgruppen så tror jag att även Claes Nordmark är införstådd i att gruppmöten, budgetberedningar ger inte den insyn som faktiskt krävs för att vi ska kunna ha en vettig påverkan på strukturen som Bodens kommun nu arbetar inom. För att vi ska kunna ha det så måste så att säga oppositionen vara mer inbäddad i hur faktiskt kommunen opererar. Den parlamentariska finansanalysgruppen har blivit något av en paradgren för Moderaterna att yrka på när det kommer till de här budgetarna. Och det är helt enkelt för att vi ser det som det enda rimliga alternativet till att få en bredare politisk förankring. Vi kommer därför att fortsätta yrka på dessa politiska finansanalysgrupper även framledes. Vår tro är att Bodens kommun kan bli så mycket bättre ifall vi får en bredare förankring bland hela så att säga kommunens befolkning och hela kommunens befolknings företrädare ifall vi alla får vara med i hur besluten fattas. Tack så mycket. Tack för det. Jag hade Anders Pettersson säga att det finns på Claes Nordmark. Vi tar det först. Varsågod. Tack ordförande. På väg in i mörker. Så uttryckte sig kommunstyrelsens ordförande. Var det så ni andra uppfattade det? Var det verkligen så? Jag tyckte Kenneth sa att även vi var optimistiska, även kanske att vi inte var lika optimistiska som majoriteten. Men kommunstyrelsens ordförande, han har ju under, kan man säga, den här mandatperioden varit rätt bra på att sätta etiketter på oss i oppositionen. Vi har varit oprofessionella och vi har varit oseriösa och utvecklingsfientliga och nu ser vi bara ett mörker. Ja, jag vet inte om det är värt att kommentera en gång. Jag tycker det är en låg nivå på KSOs kommentarer över oppositionen och det som oppositionen för fram.
Sen säger KSO också att det handlar inte om att spara in på några utbildningar. Och då måste jag ställa en fråga till, måste väl bli först Johan Lund. Där har ju i alla fall nämnden tagit fram ett antal besparingsförslag för att kunna möta besparingen på 4%. Och i de förslagen så är det ju räknat upp en rad olika besparingar som man skulle kunna genomföra. Och då handlar det om kulturskola, estetprogrammet, halvera intag på anläggningsprogram och transportprogram och även vård- och omsorgsprogram. Kan det bli tydligare än så? Här finns det en palett av besparingsförslag som nämnden har sett att man skulle behöva göra med anledning av besparingskravet på 4%. Det råder väl ingen tvekan om att det är det handlar om. Och om det inte är det, då hoppas jag att vi får svar idag på vad är det då som nämnden kommer att vidta för åtgärder för att klara de besparingskraven. Ja, slut. Tack så mycket för det. Då har vi Claes Nordmark begärt en replik på Tobias tidigare inlägg. Varsågod. Tack så mycket ordförande. Ja, Tobias, du säger att vi i majoriteten måste ha ansvar för underlag som vi fattar beslut med, men självklart är det det. Men du tror inte att det är vi i majoriteten som sitter och räknar fram befolkningsprognoser? Då har vi professionella tjänstemän som helst. Sånt skulle entreprenörer sitta och räkna fram efter. Så självklart är det, men när vi ifrågasätter vi framtagna på, då ifrågasätter vi också att tjänsten tagit fram och inte gjort det seriöst. Och det, ja. Sen så Tobias var inne på att du tycker att budgetberedningen inte tillräcklig insyn. Ni vill fortfarande ha en parlamentarisk finanspolitisk grupp eller vad den kallas. Men det har inte förekommit någon gång i Bodens kommuns polismodern historia att alla partier har fått så mycket information, så mycket transparens i allting som sker till samhällsomställning. Vi har haft extra möten, extra KF, möten. Ni får full information och det sker transparens. Det stämmer helt enkelt inte det du säger. Sen Anders, jag känner inte riktigt igen att så kallade oprofessionella och oseriösa. Däremot att det är utvecklingsfientliga. Det står absolut för. Bland annat så är det så att vi sa nej till att sälja marken 2 års tid. Vi sa nej till upphandling av järnväg. Då hade hela projektet stannat av. Motorvägsstil hade inte knäppat på oss som idag. Det var ni emot. Då sa det var utvecklingsfientliga. Det står jag för. Det förslaget att det var utvecklingsfientligt. Så, och jag tror jag stannar där igen. Tack så mycket ordförande. Tack så mycket för det. Då är det Andersson svarsrätt replik. Ja, just efter Johan. Ja, då har vi Johan Lund, stod ju på talarlistan, så vi tar Johan Lund, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktige. Ja, vissa var ju inte på fullmäktige när vi gick igenom det här förra gången, eller när jag försökte gå igenom det här förra gången. Men en del var ju ändå med när vi gick igenom och så exakt vad det var som gällde. Och ni som lyssnade, det har ju nämnts då det här P4-inslaget som var nu idag. Och ni lyssnade på den journalist som faktiskt sitter i lokalen idag. Som nämnde då att det inte finns några politiska viljor att göra de här besparingarna. Det är alltså förslag som kommer från förvaltningen på saker som kan, det vill säga att det är möjligt. Har vi möjligt, har vi inte möjligt. Som kan dras ner ifall det blir så att att vi inte har pengar att betala helt enkelt. De har besparingar på 4%. Men vi har inte några politiska, som Claes sa, vi har inte några politiska förslag på att dra ner de här utbildningarna. Den här listan kommer vi arbeta mer med i AUN.
Vi kommer att arbeta med en lista som är möjlig ifall vi måste. Och det är ett sätt att ta ansvar, som Moderaterna är inne på. Eller även andra har varit inne på, så jag ska inte bara säga att det är Moderaterna som säger att vi ska ta ansvar. Det är alla sätt vi ska ta ansvar. Och det är så vi måste göra. Vi måste ju självklart arbeta med att kolla på ifall skiten träffar fläkten helt enkelt. Hur ser då verkligheten ut? Vad är det vi måste alltså förbereda oss på en plan B? Inte på det vi tror på, inte på det vi hoppas på, utan på det som kommer där i sådana fall. Och det är det som finns i budgetförutsättningar. Det är alltså inte budget, utan förutsättningar för budget. Som det såg ut då, så ser det inte ut nu. Det är det som Claes sa. De pengar som man satte upp på listan där då ser ju inte ut som det är nu. För 76,7 miljoner. Det förändras alltså hela tiden. Det här kommer att vara den verklighet vi går in i. Det är inte kul, det är inte vackert, det är inte roligt, men det är politik. Det är kommunal politik att ta ansvar för det som händer. Och det kommer att gå mycket snabbare. Mats kurva, han är inte här i lokalen längre, men Mats Bergs kurva. Vi måste arbeta snabbare. 57 gånger smartare, eller om det var 57 gånger smartare, jag vet inte. Vi kommer behöva göra det. Vi kommer som sagt att arbeta med vad de här potentiella, som vi inte vill gå in i, vad de neddragningarna kan vara för någonting. Jag vill att vi ska öka den listan ännu mer, så att vi i politiken i AUN kollar på det, vad är det vi kan göra? Alltså AUN, Arbetsmarknads- och utbildningsnämnden. Vad är det vi, ifall vi kommer till det läget, vad är det vi ska göra? Då ska vi komma i ett läge där vi ska ta prioriteringar. Så vi får en lista som är ännu längre, så vi kan göra prioriteringar på vad vi behöver i sådana fall dra ner på. Och då kollar vi först och främst på sånt som inte är lagkrav. Att dra ner på grundskolan och säga att vi ska inte ha årskurs 5. Ja, det kan vi inte göra självklart. Men vi kan göra massvis med andra saker. Och det är självklart så att vi inte vill göra det i det läget. Det är ju i sådana fall i läget vi har en plånbok inte kan betala. Och i det här läget vi är nu så är vi före vi kommit in i en samhällsomställning som vi hade de här potentiella neddragningarna. Det är alltså inte något förslag vi säger ja till på de här neddragningarna. Det är budgetförutsättningar. Alla nämnder har det och vi har haft det tidigare, förra åren. Vi har haft det flera gånger, man kollar på det. Det är alltså inga sparkrav på 2024. Effektiviseringar som jag pratat om. Ja, vi kollar på saker som vi kan effektivisera och dra ner, men inte de här sparkraven. Så ser det ut idag i alla fall. Vi måste förbereda oss på att det kommer att blåsa, och det är inte bara på grund av att vi satsar investeringar i Boden, utan på grund av avtal som blir större, räntor som blir högre och världsläget. Jag tror jag stannar där. Jag hoppas jag förklarar det hyfsat i alla fall igen. Ska jag avsluta med att jag är lite besviken på att jag inte hade den där att gå igenom när jag skulle börja få ordet, men kanske vi kommer till nästa gång. Tack. Tack så mycket för det. Du får gå igenom den. Ja. Tack så mycket för det, Johan. Då hade Conny Sörqvist begärt replik på Johans inlägg. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktige ledamöter. Ja, Tobias säger att Socialdemokraternas paragren är att beskylla oppositionen för att inte tro på kommunala tjänstepersoner. Och det kan jag hålla med om. Det håller jag med om till fullo. Men idag är det åt andra hållet. Här har vi alltså Johan Lund som säger att han inte tror på tjänstens förslag till effektiviseringar. Du säger att du vill ha fram andra förslag, eller hur? Alltså tror du inte att de här förslagen fungerar. Tack. Tack så mycket för det. Då hade Johan Lund begärt ett startreplik. Du får ta det först, sen finns du på talarlistan.
Jo, nej, kommer ihåg hur det står i siffran. Du kan kolla upp det i papperna här. Så står det ju också en kommentar under vad förvaltningen själva tycker om de här förslagen. Och du vet vad som står där. De tror inte på det själv heller. Är du med? De tror inte på det själv. Jag upprepar det igen. De tror inte på det. Det står där. Det är inte jag som säger någonting annat. De tror inte på det. Ska jag förtydliga ännu mer? Kan jag göra det i sådana fall. Men det står där. Tack så mycket för det. Då går vi till talarlistan. Då har vi Anders Pettersson först. Varsågod Anders. Boden alternativ. Bara några korta kommentarer utifrån det som är sagt. Claes, han håller fast vid den här mörka och negativa stämpeln, åtminstone när det gäller oss Boden-alternativ, från oss Boden-alternativet. Vi sa nej till försäljningen av marken. Och det var ju så här, för er som nu är intresserade av sanningen. Så var det ju så att i det sammanhanget så skulle vi behandla en upphandling. Och den bild som målades upp, även om man pratade om det värsta scenariot, så var bilden den att det skulle kunna innebära en resultatpåverkan i den kommunala verksamheten motsvarande 40 miljoner kronor per år. Och det tyckte vi var ett alldeles för stor risktagande. Att lägga ytterligare 40 miljoner kronor som ett besparingskrav på verksamheterna, det tyckte vi var ett allt för stort risktagande. Och därför så tyckte vi att det här ramverket för upphandlingen, vi ställde sig inte bakom det. Och eftersom den upphandlingen var så nära knutet till försäljningen av marken, så var det naturligtvis rimligt att de två bitarna hängde ihop när vi behandlade det vid det här extra fullmäktige. Så var sanningen. Johan Lund, ifall det blir aktuellt. Det var budskapet ifrån Johan. Men det är ju så att idag tar vi beslut om att man ska spara 4% i verksamheterna. Det är ju det beslut vi tar idag. Det tror jag inte ens en gång Johan Lund kommer ihåg. Vi ska spara 4% i verksamheterna. Det är ganska tydligt. Och de besparingarna motsvarar ungefär 80 miljoner kronor. Och de siffror som ligger i strategiska planer, det är resultat som, jag tror det var Claes som nämnde lite grann om det. Nu hade inte jag de siffrorna här. Jag tror att för nästa år tror jag det är 198 miljoner och sen var det 70 miljoner där på. Alla de siffrorna grundar sig ju på att man verkligen genomför de här grejerna. Så visst är det så att vi tar beslut om att nu ska nämnderna starta upp arbetet med att konkretisera de här besparingskraven på 4%. Om det inte är det, ja då tycker jag då måste ju majoriteten komma med något annat bud. Men man kommer inte ifrån att det är 80 miljoner som ska sparas under de här 2 åren. Tack. Tack för det. Och då går ordet till Lars-Åke Lidström, Sverigedemokraterna. Varsågod Lars-Åke. Tack ordförande. Fullmäktige ledamöter och åhörare. Ja Johan, ibland blir jag inte riktigt klok på vad du säger, måste jag faktiskt säga. Det är ju så här att du säger att budgetförutsättningar är någonting, men sen så kan det hända någonting annat. Men som opposition då är det ju så att man måste ju läsa det som står i den skrivna texten som man får och det som man får redovisat.
Och när man då går igenom den texten och det som ligger här, som har lämnats in i strategiska planen, då står det faktiskt halvera intag, stryk estet, lägg ner ungdomsmottagning och så vidare. Det finns inga passusar där det står kanske gör det inte, utan det är det här som står och det är det vi tror på. Och det är det vi jobbar efter och det är det vi reagerar på. Och så måste det väl vara. Att vi måste följa den skrivna texten vi får. Vi kan väl inte anta något annat. Tack. Tack så mycket för det. Och då har vi på talarlistan Olle Sundqvist, Vänsterpartiet. Varsågod. Okej. Han var bussig här. Släppte fram Johan som blir en replik. De förutsättningar som var i den budgetförutsättningarna var ju 150 någonting miljoner. De är inte så idag. Så att förutsättningarna har ändrat sig. Och det kommer att ändra sig hela tiden. Så att jag förstår, och det är olyckligt, och därför jag säger att vi kommer att arbeta bättre med den här i nämnden. Så att vi alla är med på vad budgetförutsättningarna är för någonting. Och det är ju... Jag tycker inte alls det är bra. Det här är absolut inte något roligt att ja, men det här, så här är det, så säger någon någonting annat så håller inte jag med om faktan. Det är inte kul, det är inte där vi ska vara. Och det är, som jag sa i juni, jag får ta på mig ansvaret för att jag inte varit tydlig nog. Och det får vi nog ta till oss. Det här har inte varit nog tydligt. Men media har i alla fall förstått det. Vi har förklarat det på det sättet. Men det är inte bra om vi inte alla i det här rummet hänger med på vad som står där. Och vad det innebär. Och det handlar inte om att vi sätter oss emot och som har politiska sidor eller någonting. Utan det handlar om att vi ska förstå grundfakta. Och inte, det är inget politiskt spel, det får vi lägga åt sidan nu. För det här, nu handlar det bara om att förstå vad det här saken gäller. Och förutsättningarna ändras. Om förutsättningarna var likadana nästa år, eller när vi börjar 2024, som det var när vi satt upp det här, då hade det kunnat vara så att vi behövde göra de här neddragningarna. Även då hade vi behövt arbeta på listan, vad skulle vi dra ner i sådana fall? För då säger ju förvaltningen att det här är inte bra neddragningar. Men nu har vi en andra förutsättning, alltså 76,7 miljoner, eller 76,7 miljoner mindre i underskott. Det vill säga andra förutsättningar än de budgetförutsättningar som finns med i papperna. Vi skulle vara redan klara med det här, men det blev återremiss, så därför tar vi det nu. Vi hade varit klara med det och gått in i nästa om ett halvår. Okej, ni kanske inte blir klok på vad jag säger, men jag försöker i alla fall. Ni kan anklaga mig, ni kan sätta etiketter på mig att jag inte är nog tydlig. Och nu ska jag lägga av tydligen, så då gör jag det. Jag kan sluta prata nu. Tack för det, Johan. Då hade Olle Sundqvist ställt sig på talarlistan. Varsågod. Vänsterpartiet. Tack ordförande. Ja, inom Vänsterpartiet har vi under lång tid varit van vid den här socialdemokratiska arrogansen. Att skratta medan någon talar. Att komma med lögner i talarstolen om att vi kommer inte skära ner 4%, när det är det som står i de faktiska papperna. Så att jag har ingen fel på hörseln, Johan, du behöver inte upprepa det. Men jag betackar mig till den här härskartekniken. Tack. Tack för det. Då är det Sean Marlic som har ställt på talarlistan. Sen har vi Maria Ilse Normark. Varsågod, Sean. Tack ordförande. Kommunfullmäktige Kenneth Backort, sjukvårdspartiet, har redan yrkat bifall för strategiska planer. Men ordförande, jag vill konstatera att det finns en hel del som inte håller med befolkningsprognosen. Fast fortfarande vi har bara ett förslag för befolkningsprognosen. Ingen av dem som inte håller med har kommit med nytt förslag om befolkningsprognosen. Det är jättekonstigt. Har ni egna siffror
Det är ingen. Den här frågan har vi diskuterat i många tillfällen på olika möten. Och ni håller inte med, men ni har inte något förslag. Tack ordförande. Tack för det. Och det där hade då Anders Pettersson begärt. Tack ordförande. Nu fick vi ytterligare ett bevis för att majoriteten fullständigt och blankt ignorerar det som vi säger och tycker och skriver, säger jag. Om du hade läst våra förslag, våra yrkanden, våra kommentarer, då hade du sett att det visst finns förslag på justeringar i befolkningsprognosen. Det finns tydliga att-satser och yrkanden om hur vi ser på befolkningsprognosen. Grundat på det som tjänsten har tagit fram, men även en blick ut över världen för att göra bedömningar om vad omvärlden kommer att påverka i den här situationen. Nu skrev jag inte upp ordagrant vad som Daniel sa här på förmiddagen, men det är ju ett troligt scenario som man räknar fram utifrån statistik, utifrån vad Håkan Greenfield kommer med och kanske andra etablerare som är på gång. Men det handlar i slutändan om kronor och ören, räntor och annat som påverkar även i vilken takt det här ska ske. Och vi tror att vår befolkning kommer att öka till de här nivåerna som befolkningsprognosen visade, men inte riktigt i den takt som ligger till grund för den här prognosen. Och det är bedömningar som vi gör, rätt eller fel. Men kom inte och säg att inte vi har kommit med förslag när det gäller den saken. Tack. Tack för det. Och då, Maria, så har du Maria Nordström. Ja, tack ordförande, presidiet, ni som sitter och lyssnar i fullmäktige, press och kanske någon liten åhörare. Till dig Johan Lund så vill jag säga att jag är faktiskt chockad att du tycker att det är viktigare att pressen har förstått vad vi ska besluta om, spara eller inte spara på, än att vi som sitter i fullmäktige har fattat det. Jag sitter i arbetsmarknads- och utvecklingsnämnden och jag har fortfarande inte förstått ett enda ord av vad du har sagt. Vi har fått papper på nämnden och där det här vi ska spara på. Det här ska strykas, det här ska strykas, det här ska minskas, det här ska strykas. Och vi har reserverat oss mot det från Sverigedemokraterna redan då. Vi har tagit upp det i vår strategiska plan att vi ställer inte upp på det här. Och jag sa på nämnden, hur tänker vi? Ska vi spara på barn och unga när vi vill utveckla Boden? Inte är det ju pensionärer som ska flytta hit och jobba på H2. Det är ju unga människor och de har ofta barn eller tänker skaffa barn. Nej, vet du vad? Det är viktigare att vi som sitter och beslutar i Boden, att vi förstår vad vi beslutar om, än att, förlåt Lena, att pressen har förstått det. Och att nu siffrorna har ändrats från det vi satt i nämnden till idag. Ja, jag vet inte om jag har fått någon information om det. Jag känner inte igen det. Det är beklämmande. Tack. Tack för det. Då har vi Bosse Strömbeck som har ställt sig på talarlistan. Varsågod Bosse. Vänsterpartiet. Tack dig för helgen.
fullmäktigekamrater och ni som lyssnar på det här. Jag är inte beslutande idag, utan jag är ersättare, vilket jag naturligtvis med full respekt inte heller går in och tar diskussion om själva beslutsunderlaget. Det framförs av de som ska göra det. Men det pratas mycket om oro. Och ibland blir jag, när jag sitter där, lite undrande vad man väger in i oro. Det känns ibland som att de som har skapat oro på något sätt är negativa, eller att man ifrågasätter. Det blir liksom en politisk diskussion, när det för mig är så fullständigt självklart. Besparingar som redan är dokumenterade, och oro. Ja, det är naturligtvis alla våra tjejer och kvinnor och killarna som jobbar och sliter ute i vården, hemtjänsten. Det är klart att det finns en oro där. Den oron fanns ju innan besparingar. För vi vet att de har det inte rätt till det. Oron kan ju inte ha blivit mindre kring skolan. När vi får höra alla filosofiska utlägg när det gäller budgeten där. Nej, fullmäktigekamrater, låt mig inte låtsas stå här och vara någon viktig Petter. Men jag tycker det finns allt skäl i världen att det inte är oss vi pratar om när det är oro, utan vi tar beslut som skapar oro, och tidigare oro som inte är tillgodosedd av de människor som sliter längst ut i organisationen. Det är där våran kamp måste stå. Tack. Tack för det. Då finner jag ingen fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Svar ja. Då gör vi så här att jag frågar fullmäktige om fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag enligt punkterna 1-4, som också har styrts av Centerpartiet, Sjukvårdspartiet och även Socialdemokraterna givetvis. Då frågar jag fullmäktige, bifaller ni kommunstyrelsens förslag? Sen frågar jag fullmäktige, bifaller fullmäktige Tobias Sundbergs övriga yrkanden? Sen frågar jag fullmäktige, bifaller fullmäktige Anders Petterssons övriga yrkanden? Och sen frågar jag fullmäktige, bifaller fullmäktige Åke Wikström, Sverigedemokraternas övriga yrkanden? Jag finner då att kommunfullmäktige har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag enligt punkterna 1-4. Ja. En ordningsfråga begär. Varsågod. Jag tyckte propositionsordningen var lite knepig för sig, men konsekvensen av det här, innebär det då att alla övriga yrkanden från de andra partierna är avslagna? Något sådant beslut har ju inte tagits än. De är avslagna, ja. Ja, ett sådant beslut är ju inte taget än. Och jag frågar ju. Nej. Ordförande frågade om vi skulle gå på den alternativets förslag. Och det var bara ja där. Och det var bara ja där. Och det var bara ja där. Jag förstår inte riktigt. Jag frågar ju om fullmäktige bifaller era övriga yrkanden. Sverigedemokraternas, Moderaternas och så vidare. Och det sa ju, ja, ni bifaller, men jag fann ju då att det var förslaget från kommunstyrelsen som vann majoritet. Är vi överens då? Nej, men jag gjorde inte så den gången. Men jag hoppas att det är klart i protokollet i alla fall. Så här gjorde vi förra gången. För jag följer samma beslutsordning. Är vi då överens? Jag har också att ta ställning till revisorernas budget på 2,4 miljoner. Och det är ju så att vi från fullmäktiges presidium då bifaller förslaget från revisorerna på deras budget på 2,4 miljoner. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Ja.
Då är vi färdiga med punkten 7 på dagordningen och går över till punkten 8. Och det handlar ju då om en kvalitetsuppföljning i socialnämnden. Nämndens ordinarie kvalitetsberättelse, patientsäkerhetsberättelse, verksamhetsuppföljning med fokus på förbättringsarbeten som sker ute i verksamheten. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige godkänner återrapporteringen av uppdraget att följa upp nämndens ordinarie kvalitetsberättelse, patientsäkerhetsberättelse samt verksamhetsuppföljning. Och här har Beatrice Öhman då begärt ordet. Varsågod Beatrice. Säkerhets. Tack så mycket ordförande. Annars tittade lite överraskat när jag tittade på dina fötter. Det är de där sladdarna på golvet som oroar mig. Jag väntade på att någon skulle snubbla över dem. Det är därför. Tack så mycket det här ärendet. Socialnämnden har i uppdrag av kommunfullmäktige att följa upp nämndens ordinarie kvalitetsberättelse, patientsäkerhetsberättelse och verksamhetsuppföljning med fokus på förbättringsarbeten som sker ute i verksamheten. I uppdraget anges det årligen att uppföljningen ska avgränsas så att den fångar väsentligheter utan att för den skulle bli för omfattande och resurskrävande. I en omfattande och resurskrävande verksamhet är det ingen lätt uppgift att lyckas med just det. De ordinarie berättelserna sammanfattar på vilket sätt ett systematiskt förbättringsarbete genomförs i verksamheterna, vilket presenteras på ett konkret och verksamhetsnära sätt. Så jag rekommenderar verkligen att läsa dessa rapporter om ni inte har hunnit göra det än. Först och främst kvalitetsberättelsen, den sammanhållna. Inom ramen för socialnämndens kvalitetsledningssystem ska systematisk samverkan ske med verksamhetens brukare, närstående och intresseorganisationer. Det som redovisas i kvalitetsberättelsen är den årliga kvalitetsdialogen, genomförda brukarråd och brukarundersökningar samt inkomna synpunkter från våra brukare. Bland de många svåra utmaningar som coronakrisen innebar var även omöjligheten att samlas till samråd med medborgare som har kontakter med socialförvaltningens verksamheter en mycket ledsam konsekvens. Dessa möten är också lagstadgade och de ska användas till att systematiskt förbättra kvaliteten av dessa kontakter och de insatser som folk får. I maj 2022 var det då möjligt att träffas till kvalitetsdialogen med representanter av socialförvaltningens olika brukargrupper. Ämnet var då digitalisering och tillgänglighet med frågorna: hur viktigt har det blivit för dig med digitala tjänster? Och hur upplever du att du hittar och kan använda socialförvaltningens digitala tjänster? Här är även socialnämndens presidium årligen med för att berätta om den strategiska bakgrunden för brukarna, så att de förstår varför dialogen finns, samt att avsluta med några sammanfattande tankar. Den kvalitetsberättelse som presenteras idag är alltså fjolårets och innehåller hela det årets brukarråd i den mån som redan hade gått att genomföra igen efter corona, samt brukarundersökningar. De synpunkter som kommer fram nämns tillsammans med de åtgärder som sedan har vidtagits. Årets kvalitetsdialog vill jag då alltså nämna i det sambandet också, skedde så sent som den 6 oktober på Åscenter och handlade om samhällsomvandlingen. Vår näringslivschef Mats Berg var med som gäst och överraskades av ett stort antal angelägna frågor om bostäder, infrastruktur, kultur, ekonomi och mycket annat. Diskussionsfrågorna i grupperna var: hur känner du inför samhällsomvandlingen och hur upplever du att omvandlingen påverkar dig? Resultaten kommer att sammanställas och presenteras i nämndens nästa kvalitetsberättelse. Vår näringslivschef hade tagit med en presentation, tror jag, men han hann aldrig presentera någonting eftersom han fick så otroligt många frågor av alla som var där att det hanns inte med någonting annat. Så det var jättespännande.
Den nästa är patientsäkerhetsberättelsen. Enligt patientsäkerhetslagen ska vårdgivaren varje år upprätta en patientsäkerhetsberättelse och syftet med den är att öppet och tydligt redovisa strategier, mål och resultat av arbetet med att förbättra patientsäkerheten. Patientsäkerhetsberättelsen ska ha en sådan detaljeringsgrad att det går att bedöma hur arbetet med att systematiskt och fortlöpande utveckla och säkra kvaliteten har bedrivits i verksamhetens olika delar samt att informationsbehovet hos externa intressenter tillgodoses. Patientsäkerhetsberättelsen ska vara färdig senast den 1 mars varje år, finnas tillgänglig för den som vill ta del av den, och den bör utformas så att den kan ingå i vårdgivarens ledningssystem för patientsäkerhet. Så den ligger också med i handlingarna. Och här kan vi lägga till att nu i år i mars har socialnämnden antagit en egen plan för att utveckla patientsäkerhetsrapporterna på förslag av vår hälso- och sjukvårdschef, vilket bland annat innebär att en nationell kvalitetsindikator för god vård och omsorg har presenterats och kommer att presentera vid varje återstående nämnd under året 2023. De nationella kvalitetsindikatorerna för god vård och omsorg är kunskapsbaserat, säker, individanpassat, effektiv, jämlik och tillgänglig. Så vid varje tillfälle har det beskrivits vad som ingår i den kvalitetsindikatorn respektive hur hälso- och sjukvårdsverksamheterna hos oss arbetar med den indikatorn samt nyckeltal för att hur man ska följa den. Klagomål, avvikelser och andra händelser av större eller principiell betydelse rapporteras till närmast följande nämnd, under sekretessdelen såklart. Samma gäller inkomna beslut av större eller principiell betydelse från tillsynsmyndigheter. Det kan till exempel vara IVO, Inspektionen för vård och omsorg. Detta i syftet av att förbättra patientsäkerhetsarbetet och omhänderta slutsatserna av årets patientsäkerhetsberättelse. Den tredje är verksamhetsuppföljningen. Att ha ett ledningssystem för ett systematiskt kvalitetsarbete innebär att arbeta utifrån ett systemperspektiv där fokus läggs på att skapa en struktur för verksamhetens ledning och styrning. Som ett led i vårt kvalitetsledningssystem lämnas rapport 2 gånger per år, det är då i juni och december, om det systematiska förbättringsarbetet. I socialnämndens plan framgår det även att externa utförare ska rapportera enligt kvalitetsledningssystemets verksamhetsuppföljning i juni och december i likhet med socialnämndens egen verksamhet. Även här presenteras de riskanalyser som har genomförts tillsammans med de åtgärder som har vidtagits för att systematiskt förbättra ett arbete som pågår 24/7 hela året runt, haft långt mer än 1000 arbetstagare för att hjälpa flera hundratals brukare inom varje verksamhet. Att garantera patientsäkerhet är ett väsentligt steg i detta förbättringsarbete. Att sätta brukarens behov och mående i centrum likaså. Och det betyder också att vår personal måste ha de förutsättningar som krävs för att säkerställa allt detta. Tack. Tack så mycket för det. Då finner jag inga fler på talarlistan. Jaha, varsågod. Egon. Varsågod Egon. Ursäkta. Moderaterna numera. Ja, det var inget märkvärdigt alls. Ordförande naturligtvis. På sidan 19 så står det övrigt 2192 händelser. Jag får det till att de har ökat väldigt olämpligt när man skrev det här. Och sen brukar man ju också, jag brukar alltid ställa frågan, vem skriver i dokumenten för? Skriver de för det politiska etablissemanget för mig? När jag ser på det så skriver de för medborgarna som kan läsa. Det måste vara fel. Jag vill att man fixar det till det. Tack för det. Sidan 19. Övrigt 2192. Beatrice Öhman har begärt replik. Varsågod. Förstod jag här att han vill en nationell ändring? Ja. Jag gör det. Tack. Du ser. På sidan 19? Ja. Ni verkar överens. Då finner jag ingen fler på talarlistan när vi då redo att gå till beslut.
beslutade då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Nu är klockan 14.51 och jag föreslår att vi tar och gör en paus på 15 minuter. Så att då är klockan 15.10 när vi återsamlas.
Nu är det så här att jag tänkte göra så att vara lite pragmatisk här och gå tillbaks till ärende 7, strategisk plan och budget. Det visade sig att jag var något snabb med klubban. Jag hörde här på vänsterkanten att man begärde reservationer, men det framgick inte ordentligt. Så nu ger jag partierna här möjlighet att anteckna till protokollet om man reserverade sig mot beslutet. Så att, varsågoda. Jaha, Tobias begärde. Ni reserverar, ja. Tack för det. Och då får Sverigedemokraterna reservera sig mot beslutet. Jag måste läsa upp namnen. Nej, det får jag. Jag läser upp namnen. Ja, gör det. Det är väl säkert. Tobias Sundberg. Bernt Rugge. Anders Pettersson. Anna Selin. Nu, jag räknar först upp de här som lämnade andra yrkanden, och är det någon annan som skulle vilja reservera sig utöver dem jag räknar upp, så säg till sen efteråt. Lars-Åke Wikström. Peter Kristoffersson Lomacka. Susanne Törnäs. Susanne Ström. Johan Selin. Christer Fjäll, nej han är inte här. Ska vi se. Maria von Schant. Ja. Maria Wikström Nordmark. Ja. Egon Palo. Ja, till förmån för eget yttrande från Moderaterna. Tobias Nilsson. Ja. Bo Björklund. Inger Eriksson. Gunnar Hallin. Och det var nog alla, tror jag. Ja. Jag är inte uppropad. Men se. Nej, här hittar jag dig. Bra. Rigmor också. Rigmor, ja. Var det någon fler? Emma Snellman. Emma. Ja. Nu var det alla. Ja. Då har vi fått resolutionerna också på plats. Tack ska ni ha för det. Då är det punkten 9 på dagordningen som vi är inne på nu, och det handlar om en motion från Henrik Andersson, Liberalerna, om gratis menstruationsskydd i skolan. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige anser motionen som besvarad. Varsågod. Henrik Andersson, Liberalerna, har inkommit med en motion där Bodens kommun föreslås tillhandahålla gratis menstruationsskydd vid kommunens skolor. Frågan har väckts sedan tidigare, och arbetsmarknads- och utbildningsförvaltningen har på arbetsmarknads- och utbildningsnämndens ordförandes uppdrag arbetat med frågan under en längre tid. Arbetet resulterade i ett förslag som sedan fastställdes vid arbetsmarknads- och utbildningsnämndens sammanträde 2023/04/27, paragraf 48, där uppdrag gavs till förvaltningschefen att i enlighet med intentionen i en tidigare motion från ungdomsfullmäktige tillhandahålla menstruationsskydd inom verksamheten i den omfattning som anses skälig. Tack så mycket för det. Ordet är fritt, varsågod. Jag finner ingen på talarlistan när vi då redo att gå till beslut. Kan då kommunfullmäktige besluta i kommunstyrelsens förslag?
Punkten 10 på dagordningen handlar om en motion från Tobias Sundberg, Moderaterna, bygg en gång- och cykelväg fram till Western Farm. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige anser motionen besvarad med hänvisning till att den föreslagna gång- och cykelvägen ingår som en del av ett prioriterat namngivet objekt i länstrafikplanen 2022-2023, nämligen väg 750 Budby-Svartbjörnsby. Varsågod, ordet är fritt. Tobias Sundberg, varsågod Tobias. Ett ögonblick. Oj, sorry. Tack så mycket. Tack, herr ordförande. Du måste slå på det, jag slog av den. Filter och förslag. För den där uppåt. Nu, så. Ja, jag får börja med att tacka för ett fantastiskt bra svar på motionen. Väl utrett och så. Däremot så vill jag trycka på vissa saker. Det är förvisso så att den här vägsträckan är statlig. Det är Trafikverkets sak att så att säga bygga en gång- och cykelväg ifall det blir aktuellt. Men kommunen, känner jag, har här ett ansvar att ligga på Trafikverket och verkligen understryka vikten utav att den här gång- och cykelvägen byggs. I det initiala motionen så är det då en gång- och cykelväg som vi vill se en förlängning på först och främst från Svartbjörnsbyn till Westerfall, eftersom det är den mest trafikerade vägen vad gäller gång- och cyklister. Men jag har under den här processens gång även fått till mig från Budbyborna, som även de berörs av den här gång- och cykelvägen, som i Trafikverkets förslag skulle gå hela vägen fram till Ljusåbron ifall det blir av. Att efter den här vägsträckan så har det aldrig bott så mycket barn som det gör i dagsläget. Och dessa barn går huvudsakligen på Svartbjörnsby skola för låg- och mellanstadieelever. Under sommartid så är det väldigt mycket cykling efter den här vägen då, eftersom att många av Budbybarnen åker in till Svartbjörnsby för att leka med kompisar och ha aktiviteter. Så den här vägen är väldigt trafikerad utav gångtrafikanter och cyklister och i väldigt unga år dessutom. Så av den anledningen så ser vi det som av vikt att den här gång- och cykelvägen blir av så snart som möjligt. Tack så mycket för mig. Tack så mycket. Och då har Lena Gold, Socialdemokraterna, begärt ordet. Tack, herr ordförande. Precis som Tobias säger så är det viktigt att det byggs en gång- och cykelväg från Svartbjörnsby till Western Farm och längre. Och det är ju både för att skydda alla typer av oskyddade gång- och cykeltrafikanter, men även naturligtvis allra viktigast att skydda barn. Men det är precis som Tobias säger, vi är ju inte väghållare på den här vägsträckan, alltså kommunen, utan det är Trafikverket i och med att det är en statlig väg. Och då är det Trafikverket också som ansvarar för gång- och cykelväg längs sträckan. Vi har tryckt på i frågan. Och det gör vi då vid de regelbundna möten som sker med Trafikverket. Och det är tack vare de påtryckningarna som det här objektet nu finns med som ett prioriterat objekt i den pågående länstransportplanen 2022 till 2033. Alltså som ett prioriterat objekt. Det innebär ju inte att den kommer att byggas imorgon heller. Trafikverket säger själv att de prioriterade objekten ligger med byggstart tidigast 2028. Men vi trycker på och det är som sagt därför det har kommit med som ett prioriterat objekt. Och normalt sett när vi inte är väghållare, kommunen, då brukar vi avslå motioner.
Men eftersom det finns med som ett prioriterat objekt i länstransportplanen så tyckte vi att vi ändå kunde i alla fall anse motionen besvarad. Även om vi inte har rådighet i frågan fullt ut. Men vi trycker på. Tack. Tack så mycket för det. Då finner jag ingen fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Beslutet av kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Då får vi med det också där påtryckningsbiten. Då är vi inne på punkten 11 på dagordningen och det handlar ju om också en motion från Tobias Sundberg, Moderaterna, återta delegeringen av fastighetsförsäljningar. Här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige avslår motionen. Varsågod. Tobias Sundberg, Moderaterna, föreslår i en motion att fullmäktige ska återta delegeringen av fastighetsförsäljningar från kommunfullmäktige. Enligt motionen omöjliggör den rådande ordningen propositionen att begära återremiss eller ytterligare förklaring av ärendet. Tack så mycket för det. Tobias Sundberg har begärt ordet. Varsågod Tobias. Tack så mycket, herr ordförande. Ja, vi har ju varit inne på det under det föregående punkt med budgetberedningen. Boden går in i en allt mer expansiv fas, vilket kommer också medföra att förmodligen det kommer ske fler fastighetsförsäljningar från Bodens kommun till villiga exploatörer. Vilket ytterligare gör den här frågan så att säga viktigare. I dagsläget så görs det enligt utredningen här 63 stycken fastighetsaffärer per år. De allra flesta fastighetsaffärer är under 5 prisbasbelopp och är då över 50 prisbasbelopp så fattas de av kommunfullmäktige, ungefär 7 ärenden per år. Utredningen pekar på att det skulle bli en orimlig arbetsbelastning för fullmäktige att fatta beslut i dessa ärenden och även att det skulle bli längre ledtider. Jag vill vända mig emot egentligen båda punkterna. Jag skulle inte vilja påstå att det skulle bli en orimlig arbetsbelastning att överföra dessa fastighetsaffärer till fullmäktige eftersom att vi redan i dagsläget har en hel del ärenden så att säga vid varje tillfälle. Sen så kan vi ju givetvis fortfarande ha så att säga beloppsgränser där fastighetsaffärer utav mindre värden, säg till en prisbasbelopp som är i dagsläget, även kvarstår i tjänsten. Och att påstå att det skulle bli längre ledtider, ja, i regel så är kommunfullmäktige veckan efter kommunstyrelsen, så att vi pratar inte om några våldsamma ledtider. Men med det ur världen så kan vi gå in på det huvudsakliga ämnet här. När vi försäljer fastigheter så är det alltså den kommunala fasta egendomen vi gör oss av med. Det är alltså samtliga kommunmedborgares gemensamma tillgångar som vi säljer av. Det är inte en fråga som man ska ta med lätthet, utan den typen av affärer anser jag bör ha en bredare demokratisk förankring än vad de har idag. Dels att fler röster ska få höras i frågan och dels att de så att säga möjligheter som finns i fullmäktige att återförvisa ärenden som inte är tillräckligt utredda. Den möjligheten saknas i kommunstyrelsen, vilket får till följd att vissa av de här fastighetsförsäljningarna som vi har varit med om har saknat fullgoda värderingsunderlag som vi ser det. I de fallen så hade det varit guld värt för oss som opposition att kunna återförvisa bara för att kunna få begära utav majoriteten att men visa hur ni har värderat det här. För i dagsläget så känns det som att vid fastighetsförsäljningar så måste vi helt enkelt bara lita på att majoriteten är så att säga uppriktig med de siffrorna de kommer med. Det är inte en ordning som vi känner oss bekväma med. Därför anser vi att det är av största vikt att vi får tillbaka den här delegationen till fullmäktige igen. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Då har Claes Nordmark begärt ordet. Sen Lars-Åke Wikström, Sverigedemokrat. Ordförande, ledamöter, åhörare och media. Vi har nu att ta ställning till en motion av Tobias Sundberg om återtagande av kommunstyrelsens delegation för fastighetsförsäljningar. Jag kommer om majoritetens vägnar att yrka bifall till liggande förslag beslut, det vill säga avslag till motionen.
Och detta för att den ordning som vi nu har är bra och välfungerande, alltså med delegation till kommunstyrelsen, beslut även om köp, försäljning, byte av fast egendom samt avtal om fastighetsreglering. Allt inom av fullmäktige fastställd kostnadsram och andra riktlinjer beträffande belopp och villkor i övrigt. Och som ju framgår i svar på motionen, framgår att om motionen bifalls så skulle ledtiderna för att sälja fastigheter bli onödigt långa och fullmäktige skulle få behandla ett stort antal ärenden som inte är av principiell beskaffenhet eller av större vikt för kommunen. Det skulle gå helt emot den snabbhet vi har idag i Boden i ärenden som dessa, en snabbhet som uppskattas enormt av de som köper fastigheter i kommunen och som i kommunen är attraktiv för oss att köpa och bygga här. Och man ska inte underskatta vikten av att saker som dessa inte dras i långbänk. Om fastighetsförsäljningar drar ut på tiden är risken väldigt stor att de istället vänder sig till en annan kommun. Och skulle så bli fallet på grund av att alla försäljare i kommunen ska gå igenom kommunfullmäktige så skulle vårt arbete med utveckling och tillväxt tappa i tempo. Sen är det också faktiskt så att vi som kommun är i väldigt gott sällskap med att ha delegerat detta till kommunstyrelsen. Delegationen till kommunstyrelsen överensstämmer nämligen med den skrivning som Sveriges kommuner och regioner har i sitt cirkulär 14:58 med förslag till reglemente för styrelser och nämnder. Och låt oss se oss omkring lite grann i kommunen här i norr. Hur de är. De finns bland annat att Luleå har också delegerat till kommunstyrelsen. I Umeå och Skellefteå har kommunfullmäktige delat till kommunstyrelsen och i Piteå har kommunfullmäktige också delegerat. Så dessa kommuner och många fler har alltså delegerat beslut om försäljning av fastigheter i enlighet med SKR:s skrivelse. Sen är ju inte heller här i Boden rätten för kommunstyrelsen att fatta beslut obegränsat. Om det är en av principiell beskaffenhet eller större vikt så måste fullmäktige fatta beslutet. Låt oss även se tillbaka historiskt hur länge vi haft den skrivningen i Bodens kommun. Och svaret, vi har inte haft den hela vägen tillbaka till början av 90-talet. Det här är alltså inget nytt påfund, utan det har fungerat så här alldeles utmärkt i cirka 30 år. Och eftersom det fungerat så länge i 30 år så fungerar alltså alldeles utmärkt när Tobias Sundbergs parti, Moderaterna, var med i den styrande koalition som styrde Boden mellan 2002 och 2010 och kommunstyrelsens ordförande hette Olle Lindström och var moderat. Och då så fanns det inga som helst tankar eller viljeyttringar på att delegationen till kommunstyrelsen för fastighetsförsäljningar skulle förändras. Utan det var som sagt en väl fungerande ordning. Och det är vi i majoriteten med om och vi tycker det var klokt att delegationen fanns då, liksom det finns nu. Nu har dock Moderaterna lagt an en helt ny linje som går emot vad Moderaterna tyckte man själva med styrde Boden när Olle Lindström var kommunalråd. Jag yrkar på majoritetens sida på bifall till liggande förslag till beslut, det vill säga att kommunfullmäktige ska avslå motionen, då delegationen av fastighetsförsäljningar tjänar Boden väl, precis som gör i andra kommuner och precis som gjort i Boden sedan tidigt 90-talet. Tack! Tack så mycket för det. Och då har Tobias Sundberg begärt replik. Varsågod Tobias. Ja, jag kan ju då tycka att argumentet att ledtiderna blir längre är något svagt, då det som sagt tidigare är så att kommunfullmäktige i regel sker en vecka efter kommunstyrelsen, vilket då skulle medföra alltså en veckas längre ledtider. Att vi har haft den här ordningen i 30 års tid är ju inte i sig ett argument för att det här har varit en bra ordning. Att det har fungerat i tidigare fall, ja, det är väl väldigt bra det. Det finns ju ingenting som säger att inte den här bestämmelsen så att säga fungerade när den togs. Det är ju så att säga, alla beslut är ju ett barn av sin tid. Du räknade upp några kommuner, Claes Nordmark, som också har liknande delegationer som vad vi i Bodens kommun har. Av intresse så kollar jag även upp dessa kommuner. Hur fungerar det i deras kommunstyrelser? I de fallen så har de alltid som rutin att presentera ett värderingsutlåtande vid varje enskild fastighetsaffär. Dessutom så kan ju då bara som så att säga heads up här säga att när vi säljer fastigheter, det här är något som man absolut får göra, men däremot så kan det vara värt att veta om det, så konkurrensutsätter vi aldrig försäljningarna, utan vi pekar så att säga ut vissa
exploatörer som får köpa dessa fastigheter utan att det sker någon föregående möjlighet så att säga, för andra intressenter att ges möjligheten att köpa de fastigheterna. Hur vet vi då att vi får ut det värde som faktiskt de här fastigheterna har när vi aldrig prövar dem mot den fria marknaden? Tack för mig. Tack så mycket för det. Då har vi Lars-Åke Wikström som har begärt ordet. Sverigedemokraterna, varsågod. Tack ordförande, fullmäktige. Vi resonerade om det här i våran grupp och det första vi kom fram till var att vi skulle bifalla Moderaternas motion. Vi tyckte att det smakade rätt. Men sen när vi har funderat lite grann närmare så har vi kommit fram till att det är egentligen inte det som vi tyckte smakade rätt, utan det som vi tyckte egentligen smakade rätt, att för försäljningen skulle vi vilja ha värderingsgrunden. Alltså hur fastigheterna är värderade inför försäljningen och om det har funnits möjlighet för andra intressenter att gå in och buda på marknaden. Så att vi kommer inte att yrka bifall till er motion. Men jag förstår att fullmäktige hör vad jag säger och ni hör vad jag säger. Värderingsgrund och att ge andra möjlighet att buda. Det skulle vi vilja finnas med i möjligheterna. Tack. Tack så mycket för det. Du hade inget eget yrkande om jag uppfattar det hela rätt. Då har vi Anders Pettersson på talarlistan. Tack ordförande. Ja, när vi diskuterade det här i vår grupp så var det väl så att det finns en hel del tankar i motionen som kan vara värda att ta vara på och fundera över. Lite grann i linje med vad Lars-Åke sa, att det kan finnas saker och ting som man skulle kunna förbättra just när det gäller det beslutsunderlag som vi har. Däremot så tycker vi nog ändå att i dagsläget är nog en rimlig nivå som vi ligger på när det gäller hanteringen av sådana här försäljningar. Så att vi kommer att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag när det gäller det här ärendet. Sen en liten reflektion. Tobias är inne på att det här skulle kunna ge möjlighet till återremisser då, som jag uppfattar det, minoritetsåterremisser i kommunfullmäktige. Med tanke på hur den här kommunen hanterar minoritetsåterremisser så känns ju inte det som någon direkt framgångsfaktor. Tack. Tack så mycket för det, Anders. Då finner jag ingen fler på talarlistan. Är vi då redo till att gå till beslut? Då finner jag att vi har två förslag. Dels avslagsyrkandet som stöds av Claes och majoriteten samt bifallsyrkandet som stöds då av Tobias och var det någon fler? Det var det väl inte. Jag uppfattar inte så. Jag fattar nästan som 3 yrkanden. Ja, nej, det tror jag inte då. Men så gör vi. Så då frågar jag fullmäktige, beslutar vi enligt kommunstyrelsens förslag? Beslutar vi enligt Tobias Sundberg med mer förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Reservationer. Då får vi höra. Ska du ta och läsa? Ja, jag ska göra det. Jag tänker hitta en genväg här. Reservationer. Tobias Sundberg. Ja. Anna Selin. Peter Kristoffersson Lomacka. Ja. Rigmor Åström. Ja. Johan Selin. Ja. Maria von Schantz. Ja. Egon Palo. Ja. Ingen mer, va? Var det samtliga reservanter uppropade? Svar ja. Då kommer vi in på punkten 12 på dagordningen. Och det handlar om en motion från Peter Kristoffersson, Moderaterna, och Rigmor Åström, Moderaterna, och Anna Selin, Moderaterna. Och det handlar om att lämna anställningsgarantier efter genomförd yrkesexamen inom vård och omsorg samt barn och fritid. Och här är kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige avslår motionens förslag att införa anställningsgarantier. Varsågod.
Peter Kristoffersson, Moderaterna, Rigmor Åström, Moderaterna och Anna Selin, Moderaterna, skriver en motion till kommunfullmäktige att de oroar sig över att en ökad brist på utbildad personal inom vård och omsorg samt barn och fritid. De ser att det behövs incitament för att motivera kommunmedborgare att söka sig till och slutföra utbildningar och därefter bli kvar och arbeta inom kommunen. De föreslår därför i motionen att Bodens kommun aktivt lämnar anställningsgarantier för de kommunmedborgare som slutför dessa utbildningar så länge bristsituationen kvarstår. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Varsågod. Peter Kristoffersson har begärt ordet. Moderaterna. Tack ordförande. Ja, vi vill först av allt tacka för ett välskriven tjänsteskrivelse. Väldigt bra, utförligt svar. Vi är nöjda med svaret. Vi är också nu då tryggt förvissade om att berörda förvaltningar redan faktiskt arbetar i enlighet med motionens anda. Och vi anser därför att motionen istället ska anses besvarad. Tack. Tack så mycket för det. Var ditt yrkande att motionen ska anses besvarad? Ja. Okej. Då har Beatrice Öhman begärt ordet. Varsågod, Beatrice, socialdemokrat. Nu är den tillbaka. Tack ordförande. Nej, det är inte det som är kommunstyrelsens förslag. Kommunstyrelsens förslag är ju då att föreslå kommunfullmäktige att avslå motionen. Socialnämnderna hade besvarat den på sin sida och anledningen är att man redan jobbar enligt den principen hos oss att man erbjuder möjligheten då att anställas. Och det är ju då alltså arbetsmarknadens partner som har kommit överens om det. Sen finns det en argumentation som jag tycker är fullständigt korrekt också från arbetsmarknads- och utbildningsnämnden som då alltså påpekar att det finns andra yrkeskategorier som också faller in i det här och att det inte skulle slå rätt ut. Samt att personalavdelningen, vår personalchef, också argumenterar att det inte är lämpligt att uttrycka sig på så sätt att alla elever är garanterade anställning eftersom behovet av att anställa medarbetare i kommunen är beroende av flera parametrar och kan variera över tid. Och med det har ju naturligtvis alltså både arbetsmarknads- och utbildningsnämnden och personalkontoret fullständigt rätt eftersom det kan inte vara så att ett kommunfullmäktige tar ett beslut att tvinga verksamhet att rakt av anställa personer eftersom de befinner sig i ett visst skede. Det strider inte minst mot den svenska modellen, vilket gör att jag tycker att kommunstyrelsen har kommit till rätt förslag till beslut, nämligen att avslå motionen. Och med detta sagt tycker jag att incitamentsfrågan vill jag ändå lyfta särskilt. Det är att ett väldigt viktigt incitament att säkerställa att vi har tillgång till vård- och omsorgspersonal skulle vara att fundera på försörjningskravet. Tack. Tack så mycket för det. Jag finner ingen fler på talarlistan när vi då redo att gå till beslut. Då finner jag att vi har två förslag. Dels avslagsyrkandet som då stöds av Beatrice Öhman och majoriteten. Och sen har vi också yrkandet från Moderaterna att motionen ska anses besvarad. Bägge förslagen rätt uppfattade? Ja. Då frågar fullmäktige bifalls kommunstyrelsens förslag? Ja. Bifalls Peter Kristofferssons med fler förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Reservationer?
Tobias Sundberg. Anna Slin. Peter Kristoffersson. Anna Slin, sa du ja? Ja. Peter Kristoffersson Lomacka. Rigmor Åström. Johan Selin. Maria von Schantz. Egon Palo. Tack så mycket för det. Då är vi inne på punkten 13 och det handlar ju också om en motion och det här är en motion då från Conny Sundqvist, Vänsterpartiet. Ersätt karensavdrag. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige avslår motionen eftersom det är svårt att förutse effekter och kostnader av en generell ersättning för karensavdrag utifrån den beskrivning som man har gett i svaret här. Varsågod. I motionen yrkar Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, att personalen inom vård, skola och omsorg ska ersättas med 100% av karensavdraget under perioden 1 oktober till 31 mars. I motionen hänvisas att det under vinterperioden ökar smittorisken för sjukdomar som förkylning, kräksjuka med flera. Att detta innebär att människor ofta behöver stanna hemma från sina jobb med tanke på eventuell smittspridning på arbetsplatsen och på personalens boende. Att personal som jobbar med människor riskerar att ofta bli smittad. Att ersättningen för karensavdrag skulle bidra till en mer attraktiv arbetsplats. Tack så mycket för det. Och här har Conny Sundqvist och motionären begärt ordet. Varsågod Conny. Tack så mycket ordförande, fullmäktige ledamöter. Ja, det mesta är uppläst, men jag tänker jag läser motionen i sin helhet ändå. Under vinterperioden ökar ofta smittorisken för sjukdomar som förkylning, kräksjuka med flera. Detta innebär att människor ofta behöver stanna hemma från sina jobb med tanke på eventuell smittspridning på arbetsplatsen och på personens mående. Personalen som jobbar med människor riskerar i de här fallen att straffas dubbelt, då de oftare blir smittade av exempelvis vinterkräksjukan samt att de senare får karensavdrag. De flesta vet att Bodens kommun behöver bli en mer attraktiv arbetsgivare, speciellt inom vård och omsorg. Att ersätta personalen för det orättvisa karensavdraget skulle kunna vara en åtgärd som bidrar till att Bodens kommun blir en mer attraktiv arbetsgivare. Vi yrkar därför att personalen inom vård, skola och omsorg ska ersättas med 100% av karensavdraget under perioden 1 oktober till 31 mars. Och jag yrkar bifall till motionen. Tack så mycket för det. Jag finner ingen fler på talarlistan när vi då är redo att gå till beslut. Ja. Jag finner då att vi har två förslag. Dels kommunstyrelsens förslag att avslå motionen. Sen Conny Sundqvists yrkande om bifall till motionen. Så jag frågar då fullmäktige. Beslutar fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Beslutar fullmäktige enligt Conny Sundqvists förslag? Jag finner att fullmäktige har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Reservationen. Conny Sundqvist och Rasmus Joneland. Ja. Det är rätt uppfattat. Då är vi inne på punkten 14 på dagordningen. Och det handlar ju om en motion från Astrid Sundström Lindström, Centerpartiet, om arbetskraftsinvandring efter regeringsförslag. Kommunstyrelsens förslag är att kommunfullmäktige anser motionen som besvarad eftersom kommunen redan arbetar enligt motionens intentioner. Varsågod. Riksdagen beslutade den 13 november 2022 om propositionen ett höjt försörjningskrav för arbetskraftsinvandrare. Av propositionen följer att en arbetskraftsinvandrare genom sin anställning ska uppnå en god försörjning för att kunna beviljas ett arbetstillstånd. Den 4 maj 2023 remitterade regeringen en promemoria där det föreslås att en arbetskraftsinvandrare ska ha en lön som uppgår till minst 80% av medianlönen som Statistiska centralbyrån publicerar för Sverige, och det innebär ett försörjningskrav på 26 560 kronor i månaden. Och Assessor föreslår därför att kommunfullmäktige genomför en inventering av antalet anställda arbetskraftsinvandrare med lön som inte når upp till regeringens
förslag med lönekrav. Identifiera vilka yrkeskategorier AID som kommer beröras av regeringens förslag. Upprätta handlingsplan för det eventuella omfattande personalbortfallet som regeringens förslag skulle innebära. Ta krafttag för att motsätta sig regeringens förslag om resultatet av inventeringen visar på personalbortfall som överstiger förvaltningens möjlighet att lösa personalbristen som redan befintlig personal. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Varsågod. Astrid Sundström Lindström har begärt ordet, Centerpartiet. Ordförande för fullmäktigeledamöter. När motionen skrevs fanns fortfarande tid att stoppa golvhöjningen för arbetskraftsinvandring från 13 000 kronor till 26 560 kronor från första i 10:e. Beslutet är ju taget. Det är redan klart. Det blir alltså 27 360 kronor per månad man måste tjäna, och det är från 1/11. Vi saknar arbetskraft. Kompetensförsörjning är ett överhängande mål som redan rört oss inom alla sektorer i samhället. Vi har låg arbetslöshet. Vi har mycket låg arbetslöshet både i Norrbotten och Västerbotten. Arbetsgivare, både offentliga och privata, är djupt kritiska till Tidöpartiernas beslut att försvåra situationen ännu mer. Ett paradigmskifte, säger migrationsministern stolt, när golvet för utomeuropeer läggs på 27 360 kronor per månad från 1/11. Vi som var och lyssnade till Almega förra veckan fick höra att det talas om att golvet ska höjas till 34 000 kronor nästa år. Det är en etnisk diskriminering av högsta rang, säger jag. Lönegolvet gäller enbart utomeuropeer. De som är från EU och EES-området, de berörs inte. Tittar vi på det svenska löneläget så är golvet helt enkelt absurt, orimligt. Från 1 december 2023 är Kommunals lägsta lön, alltså ingångslön, 21 297 kronor. Och det kommer höjas nästa år, efter vad jag har läst, från 1/10, alltså 2024, till 23 252 kronor. Busschaufförer, det finns en hel del, har 20 000 kronor i månaden. Djurskötare, 23 700, alltså de som jobbar inom gröna näringarna. Så det blir ju jättesvårt att få tillräckligt med arbetskraft, som vi ser det, med det beslut som är taget. Diskriminering av utomeuropeer gör att vi förlorar väletablerade medarbetare inom vård, omsorg, transport och de gröna näringarna. De som vi så väl behöver. Och det här kommer ju beröra Bodens kommun i hög grad. Att jag tycker det är fullständigt orättfärdigt är en annan sak. Handlingsplan, det fanns inte en handlingsplan i svaret. Och det ser jag fram emot att det görs. Det måste göras. Och inte bara för kommunens del, utan jag tror att man måste titta över hela samhället. Hur kommer Bodens kommun att klara omställningen och allt som behövs? För det är ju så här också att de som har uppehållstillstånd och de som har arbetstillstånd, den dag det ska förnyas så lämnar de in en ansökan. Har de en lön, vilket är mycket, mycket troligt att de har, som är lägre än golvet, så kommer de att skickas ut, oavsett om de har familj eller inte. Jag önskar att pensionären håller sig till ämnet. Okej. Då håller jag med till ämnet och säger att jag ser fram emot att få en handlingsplan för hur det kommer att se ut när golvet då höjs ännu mer. Tack.
Du hade inget... Ett yrkande är en handlingsplan. Jag vill se en handlingsplan. I övrigt så tackar jag för svaret. Det är jättebra och glädjande att kommunen på en gång satte igång och undersökte hur det ser ut. Men bilden är annorlunda än nu idag än den var då. Tack. Tack så mycket för det. Då har en ordningsfråga begärd av Tobias Sundberg. Varsågod. Sen Lars-Åke Wikström. Tack för ordförande. Det känns på sin plats att påminna om att i kommunfullmäktige i Boden så debatterar vi kommunfullmäktige saker som hör till den kommunala politiken så att säga. Det finns mycket att säga om vad Astrid Sundström Lindström har kommit med, men jag avhåller mig från det eftersom att här diskuterar vi kommunal politik. Tack så mycket. Tack. Lars-Åke, hade du begärt en ordningsfråga? Okej, varsågod. Tack ordförande fullmäktige. Jag är av den uppfattningen att vi diskuterar Bodens kommunala ärenden här och vi diskuterar inte vad man håller på regering och riksdagsplan och inte lönebildningar som ligger på arbetsmarknadens parter. Tack. Tack för det. Conny Sundqvist hade också begärt ordet. Var det en ordningsfråga? Ordet, okej, varsågod Conny. Jag vill bara börja med att säga ordförande, tack för ordet. Och sen vill jag säga Astrid Sundström Lindström, jag håller med dig till fullo i det här. Det här är ett stort problem och det kommer leda till stora problem för Boden förmodligen. Vi har redan känt av det och därmed tycker jag att det hör till den kommunala, ett kommunalt ärende helt enkelt. Så jag tycker att det var en jättebra motion och jag har inget yrkande, men jättebra motion. Det var inget eget yrkande? Nej, tack för det. Då finner jag inga fler på tala. Jaha, varsågod. Beatrice Öhman har begärt ordet och sen Margit Görander hade också begärt ordet. Socialdemokraterna. Varsågod. Jo, tack så mycket ordförande. Jag tänkte också bekräfta först och främst att ja, det är så att jag håller med kommunstyrelsens bedömning att betrakta motionen som besvarad eftersom det är en intention som dras med det. Det är i allra högsta grad från mitt perspektiv, och jag inte det enda tror jag, en fråga av kommunal relevans. Vår personalkontor jobbar väldigt aktivt i samtal med Migrationsverket på individnivå och vi förlorar arbetskraft varje månad som inte längre är kvar eftersom arbetskraften lämnar landet utan att vi har någon möjlighet att faktiskt fylla på med erfaren personal. Så det är i allra högsta grad en fråga av kommunal relevans, även om det kanske från vissa perspektiv betraktas som smärtsamt. Tack. Tack för det. Då har också Margit Görander Socialdemokraterna. Varsågod. Nu får vi se om vi har någon mikrofon som fungerar. Margit. Där bakom i andra halvan. Ja, hörni, jag tror att vi behöver någonting annat. Ja. Det svängdes med ordentlig känsla här. Vad händer? Men vad händer? Det kanske funkar. Vad händer om du pratar i den röda? Jag tror vi behöver liv. Så du hörs när man slår på det. Så ja, varsågod Margit. Tack ordförande och fullmäktige ledamöter. Det här är en bra och viktig motion som faktiskt sätter ljus på kommande utmaningar för både arbetsgivare och enskilda personer. Boden kommer att ha stort behov av arbetskraft både till industrin men även till de så kallade enkla jobben. Den här motionen från Centern har gett personalkontoret möjlighet faktiskt att jobba på frågan. Hur många som kommer att beröras inom kommunal verksamhet, det är bra. Nu har ju försörjningskravet ökat ytterligare vilket lett till att sannolikt kommer det bli ännu fler än det som är utrett sedan tidigare. En handlingsplan behöver nu upprättas precis som Astrid säger.
För det här är, hur ska det här omhändertas? Och konsekvenserna av lagens effekter faktiskt. Jag yrkar bifall till liggande förslag till beslut. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Då ser jag att vi inte har någon fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Då finner jag att vi har två förslag. Dels kommunstyrelsens förslag om att anse motionen besvarad. Sen Astrid Sundström Lindströms förslag om att det ska upprättas en handlingsplan. Är förslagen rätt uppfattat? Tack för det. Då frågar jag fullmäktige. Beslutar fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Beslutar fullmäktige enligt Astrid Sundström Lindströms förslag? Jag finner att fullmäktige har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Då är vi inne på motioner igen. Det är punkten 15 och det handlar om en motion från Astrid Sundström Lindström inför jämförande statistik i årsredovisningar. Och här är då kommunfullmäktiges förslag att kommunfullmäktige anser motionen vara besvarad då arbete i motionens anda redan pågår. Varsågod. Astrid Sundström Lindström, Centerpartiet, föreslår i en motion daterad 2023-04-17 att det i nämndernas verksamhetsberättelser borde finnas information i form av jämförande statistik uppdelat på män och kvinnor avseende antal andra och tredje linjens chefer, antalet medarbetare under tredje linjens chefer, antalet heltider respektive deltider, fyllnadstid, antal övertidstimmar. Motionären hänvisar till att den viktig information för att kunna förstå skillnaderna i förutsättningarna för chefs möjlighet att leda, följa upp och för medarbetare att nå sin chef i det dagliga arbetet. Tack så mycket för det. Jag finner ingen på talarlistan när vi är redo att gå till beslut. Beslutar då fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Då är vi inne på punkten 16 på denna långa dagordning. Och det handlar om översyn av eller indelning av valdistrikt. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige fastställer föreslagen förändring av valdistrikt och överlämnar då det här förslaget till länsstyrelsen. Varsågod. Kommunen arbetade fram en ny valdistriktsindelning inför de allmänna valen 2022, vilket fastställdes av Länsstyrelsen. I samband med utvärderingen efter valdagen konstaterades att viss ytterligare översyn borde ske. Kansliet presenterar förslag som bygger på att distrikten i normalfallet ska ligga mellan 1000 till 1500 röstberättigade och ej överskrida 2000. Förslaget innebär endast en mindre justering. Kvarteret i nedre stadsdelen överförs från Prästholmens valdistrikt till Centrums valdistrikt. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Beslutat av fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Då är vi inne på punkten 17 på dagordning och det handlar om upphävande av riktlinjer för handkassa. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige upphäver riktlinjer för handkassa fastställda 1988-08-18, paragraf 515. Kommunfullmäktige har 1988-08-18, paragraf 515, beslutat om riktlinjer för handkassa. Sedan beslutet togs har nyttjandet av handkassor minskat i omfattning, då allt fler betalningar sker via kort och swish. I nuläget finns totalt 8 kassor ute i verksamheten innehållande mindre summor. Dessa kassor används som växelkassor. I och med att omfattningen av handkassor och växelkassor minskar samt att beloppen är låga föreslås att riktlinjer för handkassa upphävs.
Ekonomiavdelningen har för avsikt att ta fram en rutin för växelkassor. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Finner ingen på talarlistan. Kan vi då gå till beslut? Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Punkten 18 på dagordningen handlar om fastställande av reviderad riktlinje personlig säkerhet för förtroendevalda och anställda. Och här är också kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige fastställer reviderade riktlinjer personlig säkerhet för både förtroende och anställda. Varsågod. Under år 2021 uppmärksammades 100-årsminnet av den allmänna och lika rösträtten i Sverige. Året betecknades som ett demokratiår och kommunfullmäktige i Bodens kommun förde tematiska diskussioner i samband med varje fullmäktigesammanträde. Detta utmynnade i en handlingsplan för ett demokratiskt förhållningssätt. En del av handlingsplanen var ett uppdrag till kommunledningsförvaltningen att genomföra en översyn av de befintliga riktlinjerna om personlig säkerhet. Revideringen av tidigare riktlinjer består framförallt av förtydliganden avseende ansvar och agerande vid olika incidenter. Checklistorna har omarbetats och lagts som bidrag. Tack så mycket för det. Och det här var ju som sagt ett uppdrag som ingick då i den här handlingsplanen för ett demokratiskt förhållningssätt. Varsågod, ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi då redan går till beslut. Beslutar då fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Var ja. Punkten 19 på dagordningen handlar om en utökning av verksamhetsområde för kommunalt VA i Sörby. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige fastställer de föreslagna utökade gränser för verksamhetsområde för dricksvatten respektive spillvatten i Sörby enligt de kartor som är bilagda i det här ärendet. Varsågod. I den av kommunfullmäktige beslutade VA-policyn 2015-04-20 paragraf 51, vilken även reviderats 2021-05-24 paragraf 51, anges att revidering och politiskt beslut avseende geografisk avgränsning av aktuella verksamhetsområden är en prioriterad åtgärd. Verksamhetsområden för kommunalt VA har funnits i Boden sedan början av 70-talet. Några har blivit reviderade tidigare både under 80- och 90-talet. Men i samband med framtagandet av både den första VA-planen och VA-policyn framkom ett behov av att göra en ny översyn av dessa verksamhetsområden. Och den främsta orsaken är att kommunalt VA har byggts ut och förtätats successivt under åren, men någon revidering av verksamhetsområdena har inte blivit genomförda. Arbetet har varit eftersatt under många år, men nu jobbar Bodens kommun mer strukturerat och successivt med översyn av verksamhetsområdena. Tack så mycket för det. Och här har då Lena Golke, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod, Lena. Jo, det här är ett jättebra ärende som verkligen visar att vi i majoriteten menar allvar med att hela kommunen, både tätort och landsbygd, ska utvecklas. Och då inte minst med tanke på i utgångspunkt och i de möjligheter som den gröna omställningen erbjuder. Vi ska ju bli fler medborgare i kommunen. Och det är ju såklart en utveckling som ska ske både på landsbygden och i tätorten. Det här beslutet om att ändra verksamhetsområde, det innebär då att Sörbyn Lodge kan utveckla sin verksamhet. Men det innebär också att det kommer att bli ledigt tomter som kan bebyggas. För närvarande så bygger kommunen om vattenverket i Sörbyn från ett ytvattenverk till ett grundvattenverk. Och samma sak kommer vi att göra i Gunnarsbyn. Och det är ju allt för att möjliggöra då fortsatt utveckling i området. För hela kommunen är viktig. Tack. Tack så mycket för det. Jag finner ingen brev på talarlistan när vi då är redo att gå till beslut. Kan vi då besluta kan då kommunfullmäktige besluta enligt kommunstyrelsens förslag?
Punkten 20 handlar om en ny förbundsordning för regionala kollektivtrafikmyndigheten. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige godkänner förslaget till ny förbundsordning för Kommunalförbundet Norrbottens läns kollektivtrafikmyndighet, förkortat RKM. Varsågod. Den 15 mars 2023 har Kommunalförbundet Norrbottens läns kollektivtrafikmyndighets RKMs direktion beslutat att förslaget till ny förbundsordning ska skickas ut till RKMs medlemmar för respektive fullmäktiges godkännande. En rad uppdateringar av mer språklig natur har gjorts och vissa förändringar vad gäller innehållet. Samhällsbyggnadsnämnden har i yttrande 2023-06-08 paragraf 65 lämnat vissa synpunkter på förbundsordningen, bland annat gällande finansieringsmodell för RKM. I förslaget till ny förbundsordning för RKM har det inte gjorts någon ändring av modellen för finansiering annat än vissa ändringar av språket. Kommunledningsförvaltningen delar Samhällsbyggnadsnämndens uppfattning om att finansieringsmodellen behöver ses över. I avvaktan på den översyn föreslås kommunledningsförvaltningen att kommunfullmäktige godkänner förslaget till ny förbundsordning. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan. Beslutar då fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Punkten 21 handlar om en återrapportering av uppdrag från kommunstyrelsen 2022-05-16. Och det handlar om översyn av bolagsordningarna för de helägda kommunala bolagen i fråga om kommunalt ändamål och kommunala befogenheter. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige godkänner förslaget till justering av bolagsordningarna. Varsågod. Kommunstyrelsen gav 2022-05-16 paragraf 61 kommunledningsförvaltningen i uppdrag att i samverkan med de helägda kommunala bolagen se över bolagsordningarna när det gäller kommunalt ändamål och kommunala befogenheter. Uppdraget föranleddes av en granskning från kommunens revisorer. Kommunstyrelsen har nu lämnat anstånd med redovisningen av uppdraget till september 2023. Och företrädare för kanslienheten och ekonomiavdelningen samt Bodens Energi AB har tagit fram förslag till justeringar av bolagsordningar. Förslagen har kommunicerats med och godkänns av bolagen. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi då redo att gå till beslut. Beslutar då fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Punkten 22 på dagordningen handlar då om nämndernas och bolagens verksamhetsberättelse augusti 2023 för Bodens kommun. Och här är då kommunstyrelsens förslag till beslut att kommunstyrelsen ser inget behov av att förändra systemet för intern kontroll, men påminner nämnderna om att det är yttersta ansvaret för den interna kontrollen inom sitt verksamhetsområde samt uppmanar dem att fortsätta det löpande internkontrollarbetet under den resterande delen av 2023. Och förslaget till fullmäktige är att fullmäktige godkänner nämndernas samt de helägda bolagens stiftelsers redovisningar i verksamhetsberättelserna per augusti 2023. Varsågod. Kommunledningsförvaltningen har upprättat förslag till delårsrapport per augusti 2023. Delårsrapporten innehåller en uppföljning av de 4 utvecklingsområdena som finns i strategisk plan 2023-2025. Där en analys av utvecklingen av kommunens verksamheter kopplat till målen samt vissa rekommendationer ingår. Uppföljningen är den första som görs för mandatperioden. Vid uppföljningstillfällen finns 2 nyckeltal eller data tillgängligt. Uppföljningen bygger därför till stor del på nämndernas värdering kompletterat med vissa analyser i övrigt. Uppföljningen visar sammantaget att de flesta målen bedöms som delvis uppfyllda. Och det finns även en redogörelse för periodens ekonomiska utfall och en prognos för helåret.
Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan. Beslutar då fullmäktige att godkänna nämnderna samt de helägda bolagens och stiftelsens redovisningar i verksamhetsberättelserna här augusti 2023? Ja. Sen har vi delårsrapporten som är punkten 23 på dagordningen och jag ser att vi har ingen från revisionen här. De brukar vara här och föredra den. Men kommunstyrelsens beslut är att kommunstyrelsen uppmanar nämnder med negativ prognos i delårsrapporten efter augusti att vid behov besluta om ytterligare åtgärder för att minimera årets underskott samt kommentera arbetet i månadsrapporten per oktober. Samt uppmanade också kommunstyrelsen, berörda nämnder och styrelser att i kommande verksamhetsplan där det är möjligt arbeta in rekommenderade åtgärder från uppföljningen i utvecklingsområden och mål för att nå ett ännu högre grad av måluppfyllelse. Och förslaget till beslut är att 1. Kommunfullmäktige fastställer delårsrapporten per augusti 22 och att punkten 2. Kommunfullmäktige beslutar att flytta fram senaste datum för återrapportering av uppdraget att utreda behovet av tillgänglighetssamordnare till december 2023 och att uppdraget om att utarbeta en integrationsstrategi till juni 2024. Varsågod, ordet är fritt. Jag finner inget på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Då är vi inne på kommunala val och då lämnar jag över ordet till fullmäktiges andre vice ordförande, Lena Nilsson. Varsågod. Då ska vi se, hörs jag nu? Det gör jag. Då har vi Ahmed Bodén, Sverigedemokraterna, som avsäger sig samtliga politiska uppdrag. Vi börjar med ledamot i kommunfullmäktige. Man kan godkänna den uppsägningen. Ja, ni har hört valberedningens förslag. Godkänner ni uppsägelsen? Ja. Sen har vi uppsägning av ersättare i kultur- och fritidsnämnden, ersättare i miljö- och byggnämnden. Ja, godkänner också fullmäktige den avsägelsen? Ja. Och det var de 3 avsägelserna som man kunde Sverige. Sen har vi en avsägelse från Tobias Sundberg, Moderaterna, som avsäger sig uppdraget som ledamot i Bodens näringsfastigheter. Tack för det. Godkänner också fullmäktige den avsägelsen? Ny ledamot blir Dennis Eliasson, Moderaterna. Ni har förslaget om ny ledamot. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Ja. Sen har vi en avsägelse från Mildedal, Socialdemokraterna. Och han avsäger sig platsen som ersättare i samhällsbyggnadsnämnden. Tack för det. Godkänner också fullmäktige den avsägelsen? Ja. Och som ny ersättare i samhällsbyggnadsnämnden för Socialdemokraterna blir Peter Hjelman. Ni har hört förslaget från valberedningen. Kan det bli också fullmäktiges beslut? Ja. Sen har vi Tony Kovrov, Socialdemokraterna. Han avsäger sig uppdraget som suppleant i samhällsbyggnadsnämnden. Tack för det. Ni har hört förslaget från valberedningen. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Och ny ersättare suppleant i samhällsbyggnadsnämnden blir Hans Grönberg från Socialdemokraterna. Känns det också som ett bra förslag? Sen har vi val av styrelseledamot i Future Economs på Sweden AB och det är Lena Dotter. Ja, men den, just det. Förlåt mig. Tommy Kovrov har sagt bort sin plats som styrelseledamot i Future Economs på Sweden AB. Ja, då tar vi och godkänner den avsägelsen också. Och då blir ny styrelseledamot Lena Dotter
Socialdemokraterna. Ja, ni har hört förslaget. Väljer vi Lena? Och sen har vi Tove Koller som har valsaxeplatsen som stämmombud i Invest i Norrbotten. Godkänner vi den avsägelsen? Ja. Och ny stämmombud för Invest i Norrbotten är Jan Järnblad från Socialdemokraterna. Janne vill tydligen vara med där. Men det där står inte på våran dagordning, va? Det är ingenting som fullmäktige väljer, det där stämmombud. Du har bara läst, tror jag, från någon avsägelse. Ja, vi kan bortse från det. Ja, då bortse. Okej. Sen har vi då Göran Sundström, Vänsterpartiet som avsägelse i... Nej. Finns inte det? Mujtaba Faiz, kolla på plattan. Nu har du har skrivit, en del lämnar in flera avsägelser på samma blanketter och då kanske inte alla ska beslutas av fullmäktige. Ja, avsägelsen är sedan tidigare. Det här är ett nytt val. Nu är det val av... Ja. Och det är Vänsterpartiets, ursäkta mig uttalet här, men Mujtaba Faiz som styrelseledamot i Boden Arena Fastighets AB. Tack för det. Ni har hört förslaget från valberedningen. Kan det också bli fullmäktige beslut? Ja. Var vi klara där? Då kommer vi in på kommunala nya motioner. Punkt 25 på dagordningen. Du kan läsa upp dem. Och då är det Hans Sundqvist, Vänsterpartiet. En utsökt parkupplevelse. Till kommunstyrelsen för beredning, kan vi göra så? Och ytterligare en motion från Hans Sundqvist, Vänsterpartiet, utveckla webbdiariet. Till kommunstyrelsen för beredning, kan vi göra så? Hans Sundqvist, Vänsterpartiet, politikerkontakt. En motion om politikerkontakt till kommunstyrelsen för beredning. Och sen Hans Sundqvist. Då är det motion från Hans Sundqvist, Vänsterpartiet, Ung miljöhjälte. Ung miljöhjälte. Tack för det. Vi har hört förslaget till kommunstyrelsen för beredning. Och så kommer sista motion för dagen. Kommer Sundqvist, Vänsterpartiet, Halfpipe och den skickas också till kommunstyrelsen för beredning, kan vi göra så? Sen har vi en motion från Astrid Sundström från Vänsterpartiet, nej, Centerpartiet, om en utredning om den strukturella bristen på jämställdhet mellan förvaltningar och vilken effekt det får för medarbetare. Den är inlämnad idag. Ja, den ska få beredning. Den kom idag, ja. Till kommunstyrelsen för beredning, kan vi göra så? Tack för det. Sen har vi en interpellation också. Varsågod. Det kommer så till Vänsterpartiet när man skrivit en interpellation om angiven lag. Till kommunstyrelsens ordförande Claes Norman. Okej. Jag frågar fullmäktige, får interpellationen ställas? Ja. Och kommunstyrelsens ordförande är beredd att lämna. Svar kommer vid nästa sammanträde med fullmäktige. Ja, tack för det. Så ett svar kan väntas vid nästa fullmäktige. Då är vi i slutet på denna dagordning. Så jag tackar er alla. Jag tackar våra tjänstepersoner för dagen. Och jag tackar er alla för visat intresse. Vi har haft många svåra och tunga frågor idag, men det har gått bra och vi har klarat av att vara i den här lokalen också. Så att nu välkomnar jag er alla till samma lokal nästa fullmäktige som är den 13 november. Sammanträdet är avslutat.